Jag har sett en man hemma hos honom, sa Tammy. När då? Då och då, av och till. Han kommer och går, när som helst på dygnet, som en vän. Hur länge har det pågått? Ända sedan vi flyttade hit. Jag är hemma mer Mike, så jag lägger märke till mer. När såg ni den mannen senast? I förra veckan, tror jag. Ett par gånger. I fredags? Nej, tidigare. I tisdags eller onsdags kanske. Hur ser han ut? Han är liten. Han har konstigt hår. Svart som svinborst. Charlie, tänkte Helen. Eileen Hutton gick snabbt tre kvarter söderut från Marriott och anlände till domstolsbyggnaden exakt en minut i fyra. Alex Rodins sekreterare kom ner för att eskortera henne upp till tredje våningen. Vittnesutsagor i form av bevisupptagning under förundersökningen togs i ett stort konferensrum, för de flesta vittnen hade med sig sina egna advokater och stenografer. Men Hatton kom ensam. Hon satte sig ensam ned vid ena långsidan av ett stort bord och log när en mikrofon placerades framför henne och en videokamera fokuserade på hennes ansikte. Sedan kom Rodin in och presenterade sig. Han hade några människor med sig. En assistent, sin sekreterare, en stenograf med sin maskin. Kan ni uppge ert fullständiga namn och er befattning till protokollet? frågade han. Hutton tittade in i kameran. Eileen Ann Hutton, sa hon brigadgeneral, chefsjuristkåren, Förenta Staternas armé. Jag hoppas att det här inte tar lång tid, sa Rodin. Det kommer det inte att göra, sa hatten. Och det gjorde det inte heller. Rodin trålade i ett hav han saknade sjökort till. Han famlade i mörker. Det enda han kunde göra var att rusa hit och dit på måfå och hoppas att han dunsade in i något. Efter sex frågor förstod han att han inte skulle göra det. Han frågade Hur skulle ni karaktärisera James Barrs militärtjänstgöring? Exemplarisk, utan att vara exceptionell, sa Hatten. Han frågade Hade han någonsin några problem? Inte så vitt jag vet, sa Hatten. Han frågade Begick han någonsin något brott? Inte så vitt jag vet, sa Hatten. Han frågade Är ni medveten om vad som nyligen hänt i den här staden. Ja, det är jag, sa Hatten. Han frågade Finns det någonting i James Barrs förflutna som kan kasta ljus över den eventuella sannolikheten att han var inblandad i den händelsen? Inte så vitt jag vet, sa Hatten. Till slut frågade han Finns det något skäl till varför Pentagon skulle ha mer kännedom om James Barr än om vilken veteran som helst? Inte så vitt jag vet, sa Hutton. Och där gav Alex Rodin upp. Okej, okay, sa han. Tack, General Hutton. Helen Rodin gick 30 meter och blev stående på trottoaren utanför James Barrs hus ett ögonblick. Ett avspärrningsband från polisen löpte över ingången och den inslagna ytterdörren var ersatt med en plywoodskiva. Huset såg övergivet och tomt ut. Det fanns inget att se. Så hon plockade upp mobiltelefonen för att ringa efter en taxi och åka till sjukhuset. Klockan var över fyra på eftermiddagen när hon kom fram och solen stod i väster. Den lyste upp den vita betongbyggnaden i rosa och orangefärgade toner. Hon tog hissen upp till sjätte våningen, skrev in sig hos kriminalvårdsmyndighetens vakt och letade rätt på den 30-årige läkaren och frågade honom om James Bars tillstånd. Läkaren svarade strängt taget inte. Han var inte särskilt intresserad av James Bars tillstånd. Det var uppenbart. Så Helen fortsatte förbi honom och öppnade Bars dörr. Bar var vaken. Han var fortfarande fängslad vid sjukhussängen med handklovar. Huvudet var alltjämt fixerat i en haloväst. Ögonen var öppna och han stirrade upp i taket. Andhämtningen var långsam och knappt hörbar och hjärtmonitorn pep mindre än en gång per sekund. Armarna darrade en aning och handklovarna rasslade mot sängen. Lågmälda, dova, metalliska ljud. Vem där? sa han. Helen gick närmare och böjde sig fram över hans synfält. Tar de hand om dig? frågade hon. Jag har inget att klaga på, sa han. Berätta om din vän Charlie. Är han här? Nej, han är inte här. Har Mike varit här? Jag tror inte att hon tillåter besökare. Bara advokater och familj. Bar sa ingenting. Är de dina enda vänner? sa Helen. Mike och Charlie. Ja, de är väl det, sa Bar. Och Mike är snarare granne. Jeb Oliver då? Vem? Han arbetar i bildelsaffären. Hon känner jag inte. Är du säker på det? Bar rörde på ögonen och trutade med munnen som någon som letar i minnet och försöker vara hjälpsam för att han är i förtvivlat behov av bekräftelse. Jag är ledsen, sa han. Jag har aldrig hört talas om honom. Knarkar du? Nej, sa Barr. Aldrig. Det skulle jag inte göra. Han var tyst ett ögonblick. Sanningen är den att jag inte gör mycket överhuvudtaget. Jag bara lever. Det är därför inget av det här känns begripligt för mig. Jag tillbringade 14 år i världen. Varför skulle jag kasta bort alltsammans nu? Berätta om Charlie, sa Helen. Vi brukar umgås, sa Var. Vi gör saker. Med skjutvapen. Ibland. Var bor Charlie? Jag vet inte. Hur länge har ni varit vänner? Fem år, kanske sex. Och du vet inte var han bor? Han har aldrig talat om det. Han har varit hemma hos dig. Och? Har du aldrig varit hemma hos honom? Han kom hem till mig istället. Har du hans telefonnummer? Han bara dyker upp. Här och där, då och då. Är ni nära vänner? Tillräckligt nära. Exakt hur nära? Vi kommer överens. Så bra att du har berättat för honom vad som hände för 14 år sedan. Bar svarade inte, slöt bara ögonen. Berättade du det för honom? Bar sa ingenting. Det tror jag att du gjorde, sa Helen. Bar varken bekräftade eller förnekade. Jag är förvånad över att någon inte vet var hans vän bor. Särskilt om det är en så nära vän som jag tror att Charlie är. Jag pressade honom inte, sa Bar. Jag hade tur som alls fick en vän. Jag vill inte förstöra dig med frågor. Eileen Hutton reste sig från sin plats och skakade hand med alla närvarande. Sedan gick hon ut i korridoren och kom att stå ansikte mot ansikte med en kar hon förmodade var snuten som hette Emerson. Den som Reacher hade varnat henne för. Han bekräftade det genom att ge henne ett visitkort på vilket hans namn stod. Kan vi prata svid? Frågade han var då? Motfrågade hon. Om Jack Reacher, sa Emerson. Vad är det med honom? Ni känner honom, inte sant? Jag kände honom för 14 år sedan. När träffade ni honom senast? För 14 år sedan, sa hon. Vi var i Kuwait tillsammans. Sedan posterades han någon annanstans. Eller om det var jag. Jag minns inte. Ni har inte träffat honom idag? Är han i Indiana? Han är i stan. Han är här nu. Världen är liten. Hur tog ni er hit? Jag flög till Indianapolis och hyrde en bil. Stannar ni över natten? Har jag något val? Var då? På Marriott? Richard dödade en flicka igår kväll. Är ni säkra på det? Han är vår enda misstänkte. Det skulle vara mycket olikt honom. Ring mig om ni träffar honom. Numret till stationen står på visitkortet och mitt mobilnummer. Varför skulle jag träffa honom? Som sagt, världen är liten. En polisbil kröp norrut genom den tilltagande rusningstrafiken. Förbi vapenaffären, förbi frisersalongen. Vilken frisyr som helst, sju dollar. Sedan svängde den till höger och in till motellet. Snuten i passagerarsätet steg ur och gick bort till receptionen, gav Portien ett flygblad, lade på disken och vred ett halvt varv och sköt över den. Ring oss om den här killen dyker upp, okej, okay, sa snuten. Han är redan här, sa Portien. Men han heter Hefner, inte Reacher. Jag gav honom rum nummer åtta igår kväll. Snuten stod stilla. Är han där nu? Jag vet inte. Han har kommit och gått några gånger. För hur lång tid reserverade han rummet? Han betalade för en natt. Men han har inte lämnat tillbaka nyckeln ännu. Alltså planerar han att stanna här i natt också. Det skulle jag tro. Om han inte redan är här. Om han inte är det, ja. Sa Portien. Snuten gick tillbaka till utgången, gjorde tecken åt sin kollega. Hans kollega stängde av motorn och låste bilen och kom in i lobbyn. Rum åtta, Falsk namn, sa den första snuten. Där nu, frågade hans kollega. Vi vet inte. Då tar vi reda på det. De tog med sig portieren, fick honom att hålla sig en bra bit bort de drog sina vapen och knackade på dörren till rum nummer åtta. Inget svar. De knackade igen. Inget svar. Har ni någon huvudnyckel? frågade den första snuten. Portien gav honom en nyckel. Snuten körde försiktigt in den i låset med ena handen. Vred långsamt om den. Öppnade dörren en dryg centimeter och gjorde en paus och slog sedan med våldsam kraft upp den helt och gick in. Hans kollega gick in direkt efter honom. De svepte från vänster till höger och uppifrån och ner med revolvrarna. Snabbt och planlöst och spänt. Det var tomt i rummet. Inget där inne förutom en ömklig liten rad av badrumsatraljer som låg uppradade på en hylla ovanför tvättstället. En förpackning med engångsrakhyvlar. Öppnad. En använd. En ny burk raklödder med torkade bubblor runt munstycket. En ny tandkrämstub, Kläm två gånger. Killen reser med lätt bagage, sa den första snuten. Men han har inte checkat ut, sa hans kollega. Det är ett som är säkert, vilket betyder att han kommer tillbaka. Kapitel 10. Reacher höll på att somna på en säng i rum 310 på Marriott Suites. Han låg på rygg, som om han vore död. Han och Harten hade pratat så länge på kaféet att hon nästan kom för sent till sitt avtalade möte. Hon hade tittat på klockan vid fem i fyra och stuckit till honom sitt nyckelkort och bett honom att dumpa resväskan i hennes rum. Sedan hade hon rusat ut på gatan. Han förmodade att det var meningen att han skulle lämna hennes nyckelkort i receptionen efteråt. Men det gjorde han inte. Han hade inte bråttom någonstans. Inte just då. Så han ställde ifrån sig resväskan och stannade kvar i rummet. Han var på det hela taget inte överförtjust i rum 310. Det låg på tredje våningen, vilket gjorde att fönstret var en svår flyktväg. Rum åtta på motellet hade varit bättre. Mycket bättre. Bottenvåningen. Ett område med ett myller av gator där man hade en sportslig chans. Öppna fönstret, hoppa ut, leta efter en gränd eller en dörr eller ett annat fönster. Det var bra. Det här var dåligt. Han befann sig tre våningar upp. Lång väg att klättra ner. Och han var inte ens säker på att Marriotts fönster gick att öppna Kanske inte. Kanske hade huvudkontorets advokater varit rädda för att hotellet skulle bli skadeståndsskyldigt. Kanske hade de förutsett ett skifall av småbarn som regnar ner på parkeringsplatsen. Eller kanske var det fråga om storskalighetens kostnader. Kanske uppvägdes kostnaden för gångjärn och handtag av ett smärre påslag på luftkonditioneringsräkningen. Hur som helst var det inte ett bra rum att befinna sig i. Inte ur någon synvinkel. Inte på lång sikt. Men på kort sikt var det okej. Okay. Han slöt ögonen och svävade bort. Sov när du kan, för du vet aldrig när du får sova igen. Det var en gammal arméregel. Emersons plan var ganska enkel. Han placerade Dana Bianca i rum sju. Sa åt de båda patrullerande poliserna att parkera sina bilar tre gator bort och gå tillbaka och vänta i rum nio. Han placerade ut en bil två gator bakom hotellet och en annan fyra kvarter norrut där bilhandlaren låg. Och ytterligare en två kvarter söderut. Han sa åt portiern att hålla sig vaken och hålla utkik genom fönstret och ringa Bianca i rum sju så fort han fick se att killen som kallade sig Hefner var på väg in. Eileen Hutton kom tillbaka till Marriott vid halv fem. Hennes nyckelkort fanns inte i receptionen. Inget meddelande. Så hon tog hissen upp och följde pilarna till rum 310 och knackade på dörren. Det blev en kort paus och sedan öppnades dörren och Reacher släppte in henne. Hur är mitt rum? frågade hon. Sängen är bekväm, sa han. Det är meningen att jag ska ringa Emerson om jag ser till dig, sa hon. Tänker du göra det? Nej. ned och skyddad av brottsling, sa han, på en och samma dag. Hon rotade i handväskan och fick upp Emersons visitkort du är deras enda misstänkte. Han gav mig tre olika telefonnummer. De verkar mena allvar. Han tog emot visitkortet, stoppade i bakfickan där servetten med Helen Rodins mobilnummer redan låg. Han höll på att förvandlas till en vandrande telefonkatalog. Hur var det hos Rodin? Frågade han. Rak på sak, sa hon. Han sa ingenting. Hon gick runt och kollade sviten. Badrum, sovrum, vardagsrum, kokfrå. Hon tog sin resväska och ställde den prydligt invid en vägg. Vill du stanna? sa hon. Han skakade på huvudet. Jag kan inte, sa han. Okej, okay, sa hon. Men jag kan komma tillbaka senare om du vill. Hon gjorde ett ögonblickspaus. Okej, okay, sa hon. Och kom tillbaka senare. Alex Rodin gick tillbaka in på sitt kontor och stängde dörren och ringde Emerson. Har ni fått tag på honom ännu? Frågade han. Bara en tidsfråga, sa Emerson. Vi letar överallt. Och vi övervakar hans rum. Han bor på det gamla motellet under falsk namn. Det var intressant, sa Rodin. Det betyder att han kan ha tagit in under falsk namn på Metropol också. Jag ska kolla, sa Emerson. Jag visar portieren bilden. Vi kanske verkligen kan sätta dit honom, sa Rodin. Han stängde av telefonen och började tänka på två nya inramade huvudrubriker på kontorsväggen. Först bar och sedan reacher. Richard lämnade hatten svit och gick ner för trapporna istället för att ta hissen. På bottenvåningen gick han bort från lobbyn och letade rätt på en korridor som låg i byggnadens bakre delar och där det fanns en nödutgång i andra änden. Han sköt upp dörren till nödutgången och höll den på glänt med foten. Drog upp Emersons visitkort ur fickan och rev det i två delar på längden och vek ihop delen med namnet på fyra gånger. Han sköt in låskolven i låset med tummen och kilade fast den med det hopvikta styva pappret. Han stängde försiktigt dörren och sköt med handflatan i änden så att den hamnade jämnt med dörrkarmen. Sedan gick han därifrån. Förbi en container, över personalens parkeringsplats, ut på gatan Satte kurs norrut. Det var fullt av folk på gatorna och det började bli bilköer. Han gick i normal takt och drog fördel av sin längd för att med svepande blick leta efter polisbilar eller snutar i gathörnen. Det var fortfarande varmt ute. Ett oväder var på väg någonstans ifrån och befann sig i närheten. Det var kvavt. Lufttrycket ökade allt mer. Och höll kvar lukten av fuktig jord och i konstgödsel precis ovanför marknivån. Han nådde den upphöjda motorvägen och svängde västerut i det skugga. Vägbanan löpte vidare på pelare som var 12 meter höga. Under den låg ostädade tomter, några öde och andra fulla av sopor. Några med gamla tegelbyggnader med mörka takfönster, andra med nya plåtskjul som inhyste bilplåtslagerier och sprutmålningsfirmor. Han gick förbi det svarta glastornet på baksidan och höll sig i skuggan av motorvägen och satte kurs söderut för att fortsätta förbi bakom biblioteket. Plötsligt stannade han och böjde sig ner och fingrade på ena skon, som om han fått en sten i den. Kastade en blick bakåt under armen och såg ingen bakom sig. Han var inte skuggad. Han gick vidare. Efter biblioteket befann han sig på öppen mark längs en sträcka om 40 meter. Torget låg öster om honom. Han stannade till ett ögonblick på en punkt som han bedömde låg precis under det ställe där Helen Rodin hade parkerat föregående dag och där James Barr borde ha parkerat under fredagen. Tolv meter längre ner var utsikten annorlunda men geometrin densamma. Han såg de vissna blommorna vid den södra delen av dammväggen. De såg ut som små bleka färgfläckar i fjärran. Bortom dem fanns trafikdepartementets dörr. Folk kom ut ensamma och i par. Han tittade på klockan. Tio i fem. Han gick vidare över det öppna området och lyckades ta sig till det kvarter på First Street som låg längst norrut. Han gick en lång omväg, ett kvarter söderut och tre kvarter österut och närmade sig sedan parkeringshuset västerifrån. Han gick upp för infartsrampen och hittade säkerhetskamerans lins. Det var en liten cirkel av smutsigt glas monterad på en slät svart låda som med bultar fästs högt upp i hörnet mellan två betongbjälkar. Han vinkade till den. Den satt för högt upp för att vara idealisk. Den borde ha varit placerad längre ner på nummerplåtsnivå. Men under midjenivå var alla pelarna slitna och skrapade. En regnbåge av olika färger Förare var slarviga. Om kameran suttit längre ner skulle den bara ha blivit en och en halv dag gammal, om än så mycket. Han gick upp för rampen till andra våningen. Satte kurs mot nordost, till det bortesta hörnet. Det var tyst och stilla i parkeringshuset. Men där var fullt med bilar. Den parkeringsruta som James Barr hade använt var upptagen. Det fanns inget utrymme för finkänslighet i kampen om parkeringsplatser i stadscentrum. Inget utrymme för vördnad. Gränsen mellan det gamla parkeringshuset och tillbyggnaden var markerad av tre avspärrningsband som dragits mellan pelare. Det fanns ett vanligt, svart och gulrandigt byggnadsentreprenörsband. På vilket det stod ”Obehöriga äga ej tillträde” Och ovanför och under det satt nya blå och vitrandiga band på vilka det stod polis avspärrat. Han föste upp alla tre avspärrningsbanden med underarmen, duckade och tog sig under dem. Behövde inte sjunka ner på ena knät. Behövde inte nöta på ett par jeans. Behövde inte lämna kvar en massa fibrer. Trots att han var en och en halv decimeter längre än bar Trots att det fanns ett nytt avspänningsband som satt en och en halv decimeter längre ner än det som suttit i vägen för Bar. Han hade verkligen gjort sitt yttersta för att lämna kvar så mycket bevismaterial som möjligt. Reacher gick vidare i dunklet. Tillbyggnaden var rektangulär. Ungefär 40 meter från norr till söder, ungefär 200 meter från öster till väster. Vilket betydde att Reacher kom fram till det nya nordöstra hörnet efter precis 35 steg. Han ställde sig två meter från muren och tittade ner åt höger. Han hade perfekt sikt. Behövde inte pressa sig mot någon pelare. Behövde inte gnida sig som en häst på rygg på en sommaräng. Han stod där och tittade. Folk kom ut ur den statliga kontorsbyggnaden i allt större antal. Strömmen var strid. Några stannade till och tände cigaretter så fort de kom ut i den friska luften. Andra gick genast vidare västerut. Några fort, några långsamt. Alla svängde av och gick förbi dammen längs dess norra ände. Ingen av dem gick där Bars offer hade gått. Minnessakerna var avskräckande. En påminnelse. Därför var det svårt att bedöma hur det hade sett ut under fredagen. Svårt, men inte omöjligt. Richard tittade på de gående människorna och fick dem i sinnet att avstå från den respektfulla högersvängen. Han fick dem att fortsätta rakt fram. Det skulle gå långsamt för dem när de gick in i flaskhalsen, men inte för långsamt och de skulle befinna sig tätt intill varandra. Kombinationen av måttlig hastighet och närheten mellan dem skulle öka avdriftsvinklarna. Det skulle göra uppgiften svårare. Det var en grundläggande princip vid bruket av långa skjutvapen. En fågel som flyger rakt över himlen 100 meter bort är ett lätt mål. Samma fågel som flyger i samma hastighet ett par meter framför ansiktet på skytten är omöjlig att träffa. Han föreställde sig människorna strömma från höger till vänster. Han slöt ena ögat och sträckte ut armen och pekade med fingret. Klick, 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 klick. klick. Sex siktade skott. Fyra sekunder. Snabbt. Svår geometri, anspänning, utsatthet, sårbarhet. Sex träffar, inräknat den avsiktliga missen. Enastående bra skjutet. De glömmer inte. Han lät armen sjunka ner vid sidan. Det var kallt i dunklet. Han darrade. Luften var fuktig och rå och det luktade kalk. Det hade varit hett i Kuwait City. Luften hade skimrat och det hade luktat torrt damm och ökensand. Reacher hade stått i parkeringshuset och svettats. Gatan nedanför honom hade varit bländande. Mördande. Som en flammande masugn. Hett i Kuwait City. Fyra skott där. Sex skott här. Han stod kvar och såg människorna komma ut genom trafikdepartementets dörr. Det fanns gott om dem. 10, 12, 15, 20. De svängde och tog en omväg norrut och svängde sedan igen och gick västerut mellan dammen och NBCs påfågel. De gav varandra utrymme. Men om de hade befunnit sig i flaskhalsen skulle de ha varit ihopträngda. Gott om dem. Sex gott på fyra sekunder. Han letade efter någon som stod stilla. Såg ingen. Inga snutar, inga äldre män i kantiga kostymer. Han vände sig om och gick tillbaka samma väg som han kommit. Höjde banden igen och duckade och tog sig under dem och gick tillbaka för ramperna. Smet ut på gatan och satte kurs västerut mot dunklet under motorvägen. Tillbaka mot biblioteket. Han korsade de 40 metrarna öppen mark och höll sig tätt in till bibliotekets sidovägg och gick in genom en handikappingång. Han var tvungen att gå förbi disken på nära håll, men det bekymrade honom inte. Om Emmerson började dela ut efterlysningsaffischer skulle han ge dem till postkontoren och barerna och hotellen först. Det skulle dröja innan han började bearbeta bibliotekarier. Han tog sig till vestibulen utan problem och gick bort till telefonautomaterna, drog upp servetten ur fickan och ringde till Helen Rodins mobil. Hon svarade på femte signalen. Han föreställde sig hur hon rotade igenom handväskan, kisade mot skärmen, fumlade med knapparna. Är du ensam? Frågade han. Richard? Ja, sa han. Är du ensam? Ja, sa hon. Men du ligger illa till. Vem ringde dig? Min far. Tror du honom? Nej. Jag kommer upp till dig. Det står en snut i entrén. Tänkte väl det. Jag tar mig in genom garaget. Han la på och gick tillbaka förbi disken och ut genom sidoingången. Tillbaka ut under motorvägen. Han höll sig skyddad skydd av den tills han befann sig bakom det svarta glastornet med fordonsrampen framför sig. Han tittade till vänster, tittade till höger och gick raka vägen ned. Förbi NBCs lastbilar Förbi Mustangen som man trodde tillhörde Anne Jenny Bort till hissen. Han tryckte ner den och väntade. Tittade på klockan, halv sex. De flesta höll just nu på att lämna byggnaden. En hiss på väg ner skulle utan tvivel stanna på bottenplanet. En hiss på väg upp kanske inte skulle göra det. Hoppades han. Hissen kom ner i garaget och tre människor steg ur. De gick sin väg. Reacher gick in, tryckte på fyran, ställde sig långt in. Hissen åkte upp en våning och stannade. På bottenplanet. Dörrarna gled upp likt en teaterridå. Snuten stod där. En dryg meter från hissen, vänd bortåt. Han stod bredbent med händerna i sidorna. Han stod så nära att Reacher nästan kunde röra vid honom. En man steg in i hissen. Han sa inget, nickade bara. En två killar i hiss hälsning. Reacher nickade tillbaka. Killen tryckte på sjuan. Dörrarna förblev öppna. Snuten tittade ut mot gatan. Den nya killen tryckte flera gånger på knappen. Snuten rörde på sig. Svepte mössan av huvudet och drog fingrarna genom håret. Dörrarna stängdes. Hissen åkte upp. Reacher steg ut på fjärde våningen och gick genom en liten grupp människor som var på väg hem. Helen Rodin hade ställt dörren på vid gavel. Han gick in i hennes vit och hon stängde dörren efter honom. Hon var klädd i kort svart kjol och vit blus. Hon såg ung ut, som en skolflicka. hon såg bekymrad ut. Som någon som slets mellan motstridiga känslor. Jag borde ange dig, sa hon. Men du kommer inte att göra det, sa Richard. Nej, sa hon. Jag borde, men låt det bli. Sanningen är att jag gillade den där flickan, sa Richard. Hon var en rar tjej. Hon lurade dig i en fälla. Jag tog inte illa upp. Det var någon som inte gillade henne. Går inte att avgöra. Tillgivenhet har inte med saken att göra. Hon var helt enkelt umbärlig. Ett medel för att uppnå ett ändamål. Marionettspelaren vill verkligen inte ha dig kvar här. Reacher skakade på huvudet. Det är ett som är jävligt säkert. Men där har han en satans otur. För jag sticker inte nu. Det har han själv just sett till. Är det inte riskabelt för dig att stanna kvar? Inte särskilt. Men det här med tjejen kommer att sinka mig, så du blir tvungen att göra större delen av arbetet. Hon visade in honom i det inre kontorsrummet. Hon satte sig ner bakom sitt skrivbord. Han höll sig på säkert avstånd från fönstret. Han satte sig på golvet och lutade sig mot väggen. Jag har redan påbörjat arbetet, sa Helen. Jag har pratat med Rosemary och jag har pratat med Bars grannar. Sedan jag gick jag tillbaka till sjukhuset. Jag tror att vi letar efter en kille som heter Charlie. Småväxt med borstigt svart hår. Intresserad av skjutvapen. Jag fick intrycket att han är ganska hemlighetsfull. Jag tror att han blir svår att hitta. Hur länge har han funnits med i bilden? Fem, sex år tydligen. Han är den enda vän Bar haft någon längre tid som någon kunnat namnge och han är den enda Bar känns vid. Richard nickade igen. Då verkade det stämma. Och Bar känner inte Jeb Oliver och knarkar inte. Tror du honom? Ja, det gör jag, sa Helen. Faktiskt. Just nu tror jag på allting han säger. Han ägnade tydligen 14 år åt att få rättsida på sitt liv. Och nu kan han inte tro att han gjort om samma sak. Jag tror att han är lika upprörd över det här som alla andra. Förutom offren. Kom igen, Richard. Något konstigt var i görningen. Känner den där Charlie till vad som hände i Kuwait City? Bar vill inte svara på det. Men det tror jag att han gör. Var bor han? Det vet inte Bar. Bar vet inte. Han träffar honom inte så ofta. Charlie dyker bara upp då och då. Som sagt, jag tror att han blir svår att hitta. Reacher sa ingenting. Har du pratat med Eileen Hutton? Frågade Helen. Hon utgör inget hot. Armen behåller locket på. Har du hittat killen som skuggade dig? Nej, sa Reacher. Jag har inte sett till honom igen. De måste ha dragit tillbaka honom. Så vi befinner oss mitt ute i ingenstans. Fast vi har kommit närmare. Vi kan börja skönja konturerna. Vi kan se minst fyra killar. För det första, den gamle mannen i kostymen. För det andra, den där Charlie. För det tredje, någon som är storväxt och mycket stark och vänsterhänt. Varför den sista? Han dödade flickan. Den gamle mannen är för gammal och det låter som om Charlie kan vara för liten. Och den tekniska bevisningen tyder på ett vänsterhandslag. Och nummer fyra är marionettspelaren. Richard nickar igen. I dunklet någonstans. Gör upp planer och drar i trådarna. Vi kan förutsätta att han inte rusar runt och gör sånt här själv. Men hur ska vi komma åt honom? Om han har dragit tillbaka karn som skuggar dig kan vi anta att han har dragit tillbaka Charlie också. De håller sig gömda. Det finns en annan väg att slå in på. En stor bred motorväg. Vadå? då? Vi missade något mycket uppenbart, sa Reacher. Vi har hela tiden tittat längs geväret åt fel håll. Det enda vi gjort är att titta på vem som sköt. Vad borde vi ha gjort då? Vi borde ha tänkt. På då? James Barr avlossade fyra skott i Kuwait City och han avlossade sex skott här. Okej, okay, sa Helen. Han avlossade två skott till här. Och? Men det gjorde han inte, sa Reacher. Inte egentligen. Inte om man tänker på det ur en annan synvinkel. Sanningen är den att han avlossade fyra skott färre här. Det är löjligt. Sex är två fler än fyra. Inte fyra färre. Det var väldigt hett i Kuwait City. Outhärdligt mitt på dagen. Man måste vara tokig för att vara ute. Gatorna låg öde nästan hela tiden. Jaha. Så i Kuwait City dödade James Barr varenda enda människan såg. Två, tre, fyra. Klart slut. Gatan låg öde med undantag av fyra killar. De var de enda som var dumma nog att vara ute i hetan. Och bar sköt dem allihop. Han rensade bordet. Just då tyckte jag att det verkade rationellt. Han ville se det rosa diset. Det slog mig att han kanske borde ha nöjt sig med att se det en gång. Men uppenbarligen inte. Så det var på något sätt rimligt att om han inte nöjde sig med en skulle han fortsätta att skjuta tills han fick slut på offer. Och det gjorde han. I Kuwait City fick han slut på offer. Helen Roden sa ingenting. Men han fick inte slut på offer här, sa Richard. Det måste ha funnits ett dussin människor i den där flaskhalsen. Eller 15. Fler än tio i alla fall och han hade ett magasin med tio skott. Men han slutade skjuta efter sex. Bara slutade. Han lämnade fyra patroner kvar i världen. De står listade i Bellantinos utställning. Och det var det jag menade. Han avlossade så många skott han kunde i Kuwait City och fyra färre än så många han hade kunnat avlossa här. Vilket gör psykologin annorlunda. Här valde han inte att rensa bordet. Varför? Därför att han hade så bråttom. Han hade en automatladdare. På inspelningen på röstmeddelandet hörs sex skott på fyra sekunder, vilket betyder att han kunde avlåsa tio på mindre än sju sekunder. Tre sekunder skulle inte ha gjort någon skillnad alls för honom. Helen sa ingenting. Jag frågade honom. Reacher när jag besökte honom på sjukhuset. Jag frågade honom hur han skulle ha gjort rent teoretiskt, som en rekognoseringsgenomgång. Så han tänkte på saken. Han kände till området. Han sa att han skulle ha parkerat på motorvägen bakom biblioteket. Han sa att han skulle ha tryckt ner rutan och tömt magasinet. Helen sa ingenting. Men han tömde inte magasinet, sa Richard. Han slutade skjuta efter sex. Bara slutade. Kallt och lugnt. Vilket gör hela dynamiken annorlunda. Det här var inte en galning som skickades ut för att terrorisera en stad för att vinna ett vad. Han tvingades inte till det bara för att det skulle vara roligt med ett blodbad. Det här var inte slumpartat, Helen. Det var inte psykotiskt. Det fanns ett specifikt begränsat följdriktigt syfte med det, vilket ger oss ett helt annat fokus. Vi borde ha förstått det. Vi borde ha förstått att allt det här handlade om offren, inte skytten. Det var inte bara människor som hade oturen att befinna sig på fel plats vid fel tidpunkt. De var utvalda offer, sa Helen. Noggrant utvalda, sa Richard. Och så fort de var skjutna packade bara ihop och stack med fyra kulor kvar. En slumpmässig psykotisk episod skulle inte ha fått det utfallet. Han skulle ha fortsatt att krama avtryckaren tills hanen klickade mot ett tomt lopp. Så det här var inte vilt skjutande. Det var lönnmord. Tystnad på kontoret. Vi måste titta på vilka offren var, sa Richard och vi måste titta på vem som ville se dem döda. Det kommer att leda oss till svaret. Helen Roden rörde sig inte ur fläcken. Och vi måste göra det mycket fort, sa Reacher. För jag har ont om tid och vi har redan slösat bort nästan tre dagar med att undersöka allt sammans åt helvete bakvänt. Prickskytten, nionde den. Den trötte 30 läkaren på sjukhusets sjätte våning höll just på att avsluta eftermiddagsronden. Han hade lämnat James Bar till sist. Dels för att han inte förväntade sig någon dramatisk förändring i hans tillstånd. Dels för att han hur som helst inte brydde sig. Att behöva ta hand om de sjuka tjuvarna och svindlarna var illa nog. Men att ta hand om en massmördare var absurt i dubbel bemärkelse. För så fort Bar var på fötter igen skulle han läggas på en annan bår med hjul och någon annan läkare skulle komma in och ta livet av honom. Men etiska påbud är svåra att ignorera. Liksom vanor. Liksom plikt och rutin och struktur. Så läkaren gick in i Bars rum och plockade upp hans journal. Drog upp pennan. Kastade en blick på apparaterna. Kastade en blick på sin patient som var vaken. Ögonen rörde sig. Pigg, skrev läkaren. Nöjd, frågade han. Egentligen inte, sa Bar. Svarar på tilltal, skrev läkaren. Så jävligt synd då, sa han och stoppade undan pennan. Bars högra handklove rasslade lågt mot sängräcket. Högra handen darrade och var en aning kupad och han rörde oavbrutet på tummen och pekfingret. Som om han försökte rulla en tänkt vaxkula till en perfekt svär. Sluta med det där, sa läkaren. Sluta med vadå? Din hand? Jag kan inte. Började det där nyligen? För ett par år sedan? Inte efter att du vaknade upp? Nej. Läkaren tittar i journalen. Ålder? 41? Dricker du? frågade han. Egentligen inte, sa Bar. En klunk ibland för att kunna sova. Doktorn filade automatiskt på honom och bläddrade i journalen från tabellen över de toxikologiska provtagningarna och leverfunktionsprovet. Men den toxikologiska tabellen var tom och leverfunktionen normal. Dricker inte. Inte alkoholist, inte ens i närheten. Har du varit hos din egen läkare på sista tiden? Frågade han. Jag har ingen försäkring, sa bar. Stelhet i armar och ben? Lite grann. Är det samma sak med andra handen? Ibland. Läkaren drog upp pennan igen och antecknade längst bak i journalen. Observerade skakningar i högra handen inte posttraumatiska, primärdiagnos alkohol osannolik, stelhet i lemmar, möjligen tidiga symptom på PA. Vad är det för fel på mig? frågade Bar. Håll käften, sa läkaren. Nu när han uppfyllt sin plikt hängde han på nytt journalen på räcket vid sängens fotända och lämnade rummet. Helen Rodin letade igenom kartongerna med bevismaterial och hittade stämningsansökan mot James Barr. Bland många andra tekniska lagöverträdelser hade delstaten Indiana listat fem mord med försvårade omständigheter och hade som rättssäkerhetsreglerna krävde fortsatt med att lista de fem offren med namn, kön, ålder, adress och yrke. Helen ögnade igenom dokumentet och lät pekfingret glida längs balterna med adresser och yrken. Jag ser inga uppenbara samband, sa hon. Jag menade inte att de var utvalda offer allihop, sa Reacher. Det var förmodligen bara en av dem som var det. Högst två. De andra var ren skyltning. Lönnmord flera till vilt skjutande av en galning. Det är min gissning. Jag ska sätta igång och arbeta, sa hon. Vi ses imorgon, sa han. Han tog brandtrappan istället för hissen ned och kom osedd tillbaka ner i garaget. Rusade upp för rampen och över gatan och in under motorvägen igen. Den osynliga mannen. En skuggtillvaro. Han låg. Han stannade. Han bestämde sig för att leta rätt på en telefonautomat. Han hittade en vid en liten speceributik som hette Martas, två kvarter norr om den klädbutik där han köpt kläder billigt. Telefonautomaten vette mot en bred gränd som fungerade som smal parkeringsplats. Det fanns sex vinklade parkeringsrutor som alla var upptagna. På andra sidan om dem en hög tegelvägg med krossade fönsterrutor högst upp. Gränden svängde 90 grader bakom specibutiken. Han gissade att den svängde igen någonstans och mynnade vid nästa kvarter söderut. Säkert nog, tänkte han. Han drog upp Emessons sönderrivna visitkort ur fickan. Valde mobilnumret. Slog det. Lutade sig med axeln mot väggen och höll uppsikt över grändens båda ändar på en gång och lyssnade till den surrande ringsignalen i örat. Ja, sa Emerson. Gissa vem, sa Reacher. Reacher! Du gissade på rätt sång vid första försöket. Var är du? Jag är kvar i stan. Var? Inte långt bort. Du vet ju att vi letar efter dig, eller hur? Jag har hört det, ja. Så du måste anmäla dig hos polisen? Det tror jag inte. Då letar vi rätt på dig, sa Emerson. Tror du att ni kan det? Det blir lätt. Känner du en kille som heter Franklin? Självklart. Fråga honom hur lätt det blir. Det var annorlunda. Du kunde ha befunnit dig var som helst. Övervakar ni motellet? Det blev en paus. Emerson sa ingenting. Låt ditt folk stanna kvar där sa Reacher. Jag kanske kommer tillbaka. Fast å andra sidan, kanske inte. Vi hittar dig. Inte en chans. Ni är inte bra nog. Vi kanske spårar det här samtalet. Jag ska besvara er besväret. Jag står utanför en speceributik som heter Martas. Du borde komma in från kylan. Jag föreslår ett avtal, sa Reacher. Ta reda på vem som ställde trafikkornen i garaget, så ska jag fundera på att anmäla mig. Var ställer dit den. Det vet du att han inte gjorde. Hans minibuss finns inte på banden. Då körde han väl dit i en annan bil? Han har ingen annan bil. Då lånade han väl den? Av en vän, sa Richard. Kanske. Eller så kanske vännen ställer dit konen åt honom. Hur som helst, om ni hittar den där vännen så ska jag fundera på att komma och prata med er. Det finns hundratals bilar på de där banden. Ni har resurserna, sa Reacher. Jag ingår inga avtal, sa Emerson. Jag tror han heter Charlie, sa Reacher. Småväxt med borstigt svart hår. Jag ingår inga avtal, sa Emerson igen. Jag dödar inte flickan, sa Reacher. Säger du ja. Jag gillade henne. Du krossar mitt hjärta. Och du vet att jag inte borde på metropol i natt. Vilket är anledningen till att du dumpar henne där? Och jag är inte vänsterhänt. Nu förstår jag inte. Säg åt Bellantino att prata med er rättsläkare. Vi hittar dig, sa Emerson. Det gör ni inte, sa Richard. Det är ingen gjort förut. Sen la han på gick tillbaka ut på gatan, korsade den och gick ett halvt kvarter norrut och tog skydd bakom en trave oanvända betongsugor på en ödetomt. Han väntade. Sex minuter senare stannade två polisbilar utanför Martas speceributik. Varningslyktor men inga sirener. Fyra snutar drällde ut. Två gick in i butiken och två gick för att leta rätt på telefonautomaten. Reacher såg dem omgruppera sig på trottoaren. Såg dem genomsöka gränden och kolla runt dess hörn. Såg dem komma tillbaka. Såg dem medge att de var slagna. Han såg en av de fyra rapportera i sin radio under ett kort samtal fyllt av urskullrande kroppsspråk. Höjda händer, axelryckningar. Sedan avslutade samtalet och Richard smet iväg österut, tillbaka mot Marriott. Sessan hade bara tummen och ett finger kvar på vardera handen. På högra handen fanns en stump av pekfingret kvar, svart och knotigt av källskador. Han hade en gång i tiden tillbringat en vecka utomhus under vintern, för den gamla vapenrock från Röda armén och den föregående ägarens vattenflaska som satt i bältet hade nött tyget i den högra fickan tunnare än tyget i den vänstra. Skadorna hade berott på sådana banala skillnader. Hans vänstra hand hade räddats och hans högra hand gått förlorad. Han hade känt fingrarna dö från lillfingret och inåt. Han hade dragit upp handen ur fickan och låtit den förfrysa så mycket att han förlorat all känsel i den. Sedan hade han bitit av de döda fingrarna innan kallbranden hunnit sprida sig. Han mindes hur han släppt dem på marken, den ena efter den andra, som små bruna kvistar. På vänstra handen hade han kvar lillfingret. De tre fingrarna i mitten saknades. Två hade amputerats av en sadist med en trädgårdssax. Den sista recessen avlägsnas själv med en skarpslipad sked för att bli förklarad oförmögen att arbeta i en eller annan maskinverkstad. Han mindes inte detaljerna, men han mindes ett övertygande rykte om att det var bättre att bli av med ett finger till än att hamna i just det detachementet. Hade något med förmannen att göra. Förstörda händer. Bara två av många souvenirer från en annan tid och en annan plats. Han var inte särskilt medveten om dem längre. Men de gjorde den moderna tillvaron besvärlig. Mobiltelefonerna hade blivit så förbannat små. Linskis nummer var tio siffror långt och rena helvetet att knappa in. Sesse behöll aldrig en mobil tillräckligt länge för att det skulle löna sig att spara ett nummer. Det skulle vara rena vansinnet. Till slut hade han lyckats knappa in numret och koncentrerade sig enormt och tryckte på uppringningsknappen med vänstra handens lillfinger. Sedan fick han över mobilen i andra handens handflata och kupade handen runt örat. Han behövde inte hålla det nära. Hans hörsel var fortfarande utmärkt, vilket i sig var ett mirakel. Ja, sa de hittar honom inte, sa Sessen. Jag skulle inte ha sagt åt dig att sluta skugga honom. Mitt misstag. Vad har de letat? Här och där. Igår natt bodde han på motellet. De övervakade. Jag är säker på att han inte kommer tillbaka dit. De har en man posterad utanför advokatbyrån. I övrigt famlar de i mörker. Vad vill ni att jag ska göra? Jag vill att du ska leta rätt på honom. Ta hjälp av Tjenko och Vladimir. Och jag skickar Raskin till dig. Samarbeta. Leta rätt på honom ikväll och ring mig sen. Richard stannade två kvarter från Marriott. Han visste vad Emerson skulle göra. Han hade varit Emerson i 13 år. Emerson skulle gå igenom en lista i huvudet Sannolika tillhåll Kända kontakter Sannolika tillhåll vid den här tiden på dygnet inbegrep matställen. Så Emerson skulle skicka bilar till fik och restauranger och kaféer. Bland de sportbaren och salladsbaren som Helen Roden gillade. Sedan skulle han börja med kända kontakter. Vilket i princip bara betydde Helen Roden. Han skulle säga åt vestibulsnuten att åka upp till fjärde våningen och knacka på advokatbyråns dörr. Sedan skulle han chansa på Eileen Hutton. Så Reacher stannade två kvarter från Marriott och såg sig om efter ett ställe där han kunde vänta. Han hittade ett bakom en skoaffär. Där fanns ett tresidigt utrymme omgivet av tegelmurar som nådde huvudhöjd och dolde en axelhög soptunna av plast från allmänhetens blickar. Reacher gick in i utrymmet och upptäckte att om man lutade axeln mot soptunnan kunde han se en meter bred strimma av Marriots huvudentré. Det var inte obekvämt och det var det mest väldoftande soputrymme han någonsin befunnit sig i. Soptunnan luktade fräsch kartong och nya skor. Bättre än de soptunnor som står bakom fiskaffärer han räknade med att om Emerson var effektiv så skulle han inte behöva vänta mer än i högst 30 minuter. Mycket effektiv, mindre än 20. Genomsnittlig, någonstans runt en timme. Han lutade sig mot soptunnan och fördrev tiden. Det var inte sent, men gatorna låg redan öde. Ytterst få människor var ute. Han observerade och väntade. Sedan distraherades han av doften av nytt läder från de bortkastade skokartongerna. Det fick honom att börja tänka på skor. Kanske borde han titta in i affären någon gång och köpa ett nytt par. Han stack ut foten och tittade ned. Båtskorna han hade på sig var mjuka och lätta och sulorna var tunna. De hade varit utmärkta i Miami inte så bra under rådande omständigheter. Han kunde förutse en tidpunkt när han skulle uppskatta något kraftigare. Sedan tittade han ner igen, gungade bakåt och förde samman fötterna och tog ett motsvarande steg framåt. Han försökte igen med andra foten och stannade igen, som en stillbild på en man som gick. Han stirrar ner, något gnagde i bakhuvudet. Något från Bellantinos bevismaterial. Något bland alla de där hundratals utskrifterna. Sen höjde han blicken igen. För i ögonvrån såg han rörelser vid Marriott två kvarter bort. Han såg kylaren på en polisbil. Den dök upp i hans synfält och gungade till en gång när den bromsades och stannade. Sen dök två uniformerade snutar upp och gick framåt. Han kastade en blick på klockan. 23 minuter. Han log. Emerson var skicklig, men inte otrolig. Snutarna gick in på hotellet. De skulle tillbringa fem minuter med Portgen. Portgen skulle ge dem hattens rumsnummer utan att bråka. Generellt sett var hotellportier från små städer i mellanvästern inte människorättsaktivister. Och gäster var försvunna i morgon. Men den lokala polismyndigheten fanns alltid kvar. Så snutarna skulle åka upp till Hattons rum. De skulle knacka på hennes dörr. Hatton skulle släppa in dem. Hon hade inget att dölja. Snutarna skulle snoka runt och gå sin väg igen. Högst tio minuter allt som allt. Richard tittade på klockan igen och väntade. Snutarna var tillbaka ut på gatan efter åtta minuter. De hejdade sig utanför dörrarna. Små figurer långt bort. Den ena av dem sänkte huvudet mot kragen och pratade i radion. Rapporterade in negativt resultat och lyssnade efter nästa destination. Nästa sannolika tillhåll. Nästa kända kontakt. Ren rutin. Ha så kul ikväll, pojkar, tänkte Reacher. För det tänker jag ha. Det är ett som är jävligt säkert. Han såg dem köra därifrån och väntade en minut till för den händelse att de körde åt hans håll. Sedan lämnade han soptunneutrymmet och satte kurs mot Eileen hatten Grigor Linsky väntade i sin bil i en brandbilsfil på parkeringsplatsen utanför ett snabbköp, invid ett fönster som var fullständigt täckt av en gigantisk orangefärgad reklamaffisch för köttfärs till mycket lågt pris. Gammal och skämd, tänkte Linsky. Eller full av eh, listeria bakterier. Det slags mat som Sesson och jag skulle ha dödat för en gång i tiden och dödat var verkligen sant. Linsky hade inga illusioner, inga alls. Sessen och han var onda människor vars upplevelse gjorde dem ännu ondare. Det lidande de delat hade inte förlänat dem någon barmhärtighet eller något ädelmod. Tvärtom. Människor i deras belägenhet som varit lagda åt barmhärtighet och ädelmod skulle ha varit döda inom några timmar. Men sesen och han hade likt avloppsråttor överlevt genom att överge hämningar, genom att slåss och klösa, genom att svika dem som var starkare än de själva och dominera dem som var svagare. Och de hade lärt sig. Det som fungerade en gång fungerar alltid. Linsky tittade i backspegeln och såg Raskins bil komma körande mot honom. Det var en Lincoln Town Car. Den gamla kantiga modellen. Svart och dammig. Med slagsida som ett sönderskjutet slagskepp. Den stannade precis bakom hans bil och Raskin steg ur. Han såg ut precis som det han var. En andra klassens gangster från Moskva. Kantig kroppsbyggnad, platt ansikte, billig läderjacka, tom blick. Drygt 40 år gammal. En dum kar, enligt Linskys åsikt. Men han hade överlevt Röda Arméns sista storhetstid i Afghanistan. Vilket måste betyda någonting. Många som var smartare än Raskin hade inte kommit tillbaka helskinnade. Och en del hade inte kommit tillbaka alls. Vilket betydde att Raskin var en överlevare. Vilket var den egenskap som betydde mer än någon annan för Sessen. Raskin öppnade bakdörren och gled in i baksätet precis bakom Linsky. Han sa inget. Räckte bara fram fyra exemplar av Emisons efterlysningsaffisch. En leverans från Sessen. Linsky var inte säker på hur Sessen hade fått tag på affischerna. Men han kunde gissa. Själva affischerna var ganska bra. Bilden var mycket lik. Den skulle känna sitt syfte. Tack, sa Linsky artigt. Raskin svarade inte. Tjenko och Vladimir dök upp två minuter senare i Tjenkos Cadillac. Tjenko körde. Det var alltid Tjenko som körde. Han parkerade bakom Raskins Lincoln. Tre stora svarta bilar på rad. Jack Reaches begravningsprocession. Linski log för sig själv. Tjenko och Vladimir steg ur bilen och gick framåt. Den ene liten och mörk, den andra stor och blond. De satte sig i Linskys Cadillac. Tjenko i framsätet, Vladimir i baksätet bredvid Raskin. Räknade man med sols så satt Linski i förarsätet, sedan Tjenko, sedan Vladimir, sedan Raskin. Rätt hackordning, reflexmässig placering. Linsky igen och delade ut tre exemplar av affischen. Han behövde ett själv, trots att han inte behövde det. Han hade redan sett Jack Richer flera gånger. Vi ska börja om, sa han. Från början. Vi kan räkna med att polisen har missat något. Reacher drog upp dörren till nödgången och plockade bort proppen av styrt papper ur låset och stoppade den i fickan. Han steg in och lät dörren svänga igen bakom sig. Han gick längs den bakre korridoren till hissen och åkte upp till tredje våningen, knackade på hattens dörr han hade en replik i huvudet som Jack Nicholson fält när han spelat tuff marinkårsöverste i någon film om flottans advokater. Inget går upp mot en kvinna man måste göra honnör för varje morgon. Härten tog god tid på sig innan hon öppnade dörren. Han förmodade att hon hade satt sig till rätta någonstans efter att ha blivit av med snutarna. Hon hade väl inte väntat sig att bli störd igen så snart. Men så småningom öppnades dörren och hon stod där. Hon var klädd i morgonrock, nyss utkommen ur duschen. Ljuset bakom henne stod som en gloria runt huvudet. Det var dunkelt i korridoren och rummet såg varmt och välkomnande ut. Du kom tillbaka, sa hon. Tror du inte att jag skulle göra det? Han steg in i sviten och hon stängde dörren bakom honom. Snuten var just här, sa hon. Jag vet, sa han. Jag höll ögonen på dem hela tiden. Varifrån då? En soptunna två kvarter härifrån. Vill du tvätta av dig? Det var en mycket ren soptunna. Bakom en skoaffär. Vill du gå ut och äta middag? Jag skulle föredra rumsservice, sa han. Jag vill inte promenera omkring mer än nödvändigt. Okej, sa hon. Det är begripligt. Då blir det rumservice. Men inte riktigt ännu. Ska jag klä på mig? Inte riktigt ännu. Hon gjorde ett ögonblicks Varför inte, sa hon. Och uppklarade affärer, sa han. Hon sa ingenting. Det är trevligt att träffa dig igen sa han. Det är mindre än tre timmar sedan sist, sa hon. Jag menar idag, sa han. I helhet efter så lång tid. Sedan ställde han sig tätt intill henne och kupade händerna runt hennes ansikte. Körde in fingertopparna i hennes hår, så som han brukat göra, och smekte henne lätt över kindbenen med tummarna. Borde vi göra det här? sa hon. Vill du inte? Det är 14 år sedan, sa hon. Som att cykla, sa han. Tror du att det blir på samma sätt? Det blir bättre. Hur mycket bättre? frågade hon. Vi var alltid bra, sa han. Eller hur? Hur mycket bättre kan det bli? Hon stod stilla en lång stund. Sedan la hon händerna mot hans bakhuvud. Hon drog ner det. Han böjde sig ner och de kysstes. Sedan igen, hårdare. Sedan igen, längre. 14 år smälte bort. Samma smak, samma känsla, samma upphetsning. Hon drog upp hans skjorta ur byxlinningen och knäppte upp den nerifrån och upp, ivrigt. När den sista knappen var uppknäppt smekte hon honom över bröstet med handflatorna. Sedan skuldrorna, ryggen, ner till byxlinningen. Där fram. Båtskorna fick han lätt av sig och strumporna. Han sparkade byxorna genom rummet och drog upp hennes skärp. Badrocken öppnades. För helsike, hatten, sa han. Du har inte förändrats alls. Inte du heller, sa hon. Sedan snavade de iväg mot sängen. Snabbt och ivrigt sammanlänkades som ett klumpigt fyrbent djur. Grigor Linsky tog södra delen av stan. Han kollade salladsbaren och körde sedan långsamt ner till hamnområdet. Gjorde en usväng och sökte längs de smala gatorna. Täckte in tre sidor av varje kvarter. Stannade i gathörnet för att svepa med blicken över trottoarerna på den fjärde. Cadillacen rullade långsamt vidare. Servostyrningen väste i varenda kurva. Det var tidsödande, tålmodigt arbete. Men det var inte en stor stad. Det var inget myller på gatorna, inga folksamlingar. Och ingen kunde gömma sig för evigt. Det var något Grigor Linsky hade lärt sig. Efteråt låg hatten i Reachers famn och gjorde med fingertopparna en långsam inventering av den kropp hon hade känt så väl. Den hade förändrats på 14 år. Han hade sagt ”Du har inte förändrats alls” och hon hade svarat ”Inte du heller”. Men hon visste att de hade varit generösa, båda två. Ingen förblir sig helt lik. Den Reacher hon hade känt i öknen hade varit yngre och stekt mager av hettan, lika smidig och graciös som en vindhund. Nu vägde han mer, hade knöliga muskler, lika hårda som gammal mahogny. De är, hon mindes hade slätats ut och bleknat och ersatts av nya. Fåror i pannan, rynkor runt ögonen. Men näsan var fortfarande rak och obruten. Framtänderna satt kvar Likt Hon lät sin hand glida ner mot hans och kände på hans knogar. De var stora och hårda, som valnötter överdragna med ärrvävnad. Fortfarande en slagskämpe, tänkte hon. Offrar fortfarande händerna för näsan och tänderna. Hon lät händerna glida upp mot hans bröst. Han hade ett hål där, till vänster om mitten slitna muskler, en krater stor nog för hennes fingertopp. En skottskada. Gammal, men ny för henne. Förmodligen en 38. New York, sa Reacher. Åratal sen. Alla frågar. Alla som ser den. Hatten kröp ihop in till honom. Hur många ser den? Han log. Du vet, på stränder och sådana ställen. Och i sängen? Omklädningsrum, sa han. Och i sängen? sa hon igen. Jag är inte munk, sa han. Det gjorde det ont? Jag minns inte. Jag var medvetslös i tre veckor. Den sitter precis ovanför hjärtat. Det var en liten revolver. Förmodligen en svag laddning. Han borde ha försökt med ett skott mot huvudet. Det skulle ha varit bättre. För honom, inte för dig. Jag har turen med mig. Har alltid haft, kommer alltid att ha. Kanske det. Men du borde vara försiktigare. Jag gör mitt bästa. Tjenko och Vladimir höll ihop och tog norra sidan av stan. De höll sig på säkert avstånd från hotellet. Där hade snuten förmodligen full övervakning. Så deras första anhalt var sportbaren. De gick in och gick runt. Det var dunkelt där inne och inte särskilt många gäster. Kanske 30 killar. Ingen av dem såg ut som fantombilden. Ingen av dem var reacher. Vladimir höll sig i närheten av utgången och Tjenko kollade här toaletten. Dörren till ett bås var stängt. Tjenko väntade tills toaletten spolades och killen kom ut. Det var inte Reacher. Det var bara en vanlig kille. Så Tjenko gick ut till Vladimir och satte sig i bilen igen. Började långsamt köra längs gatorna. Tålmodigt. Täckte in tre sidor av varje kvarter och stannade i gathörnen för att svepa med blicken över trottoarerna på den fjärde. Hatten stötte sig på ena armbågen och såg rakt ner i Reaches ansikte. Hans ögon var fortfarande likadana, låg något djupare kanske, något tyngre ögonlock. Men de lyste fortfarande blå som isbitar under en arktisk sol, som en färgkarta över två sjöar i ett snöigt högt beläget bergslandskap. Men uttrycket i dem var förändrat. 14 år tidigare hade de varit rödkantade av ökens sandstormar och fyllda av bitter cynism. De hade varit arméögon, snutögon. Och mindes hur deras blick svept långsamt och lättjefullt över ett rum likt en dödlig spårljusprojektil som närmade sig sitt mål. Nu var de klarare, yngre, mer oskuldsfulla. Han var 14 år äldre, men hans blick var ett barns på nytt. Du är nyklippt, sa hon. I morse. Sa han. För din skull. För min skull. Igår såg jag ut som en vilde. De talade om för mig att du var på väg. Jag vill inte att du skulle tro att jag var någon sorts luffare. Är du inte det då? Jo, någon sorts är jag väl. Var det sorts? Den frivilliga sorten. Vi borde äta något, sa hon. Låter som en bra plan, sa han. Vad vill du ha? Samma som du. Vi delar. Beställ stora portioner. Du kan ta något eget om du vill. Han skakar på huvudet. Om en månad kommer någon kontorist på försvarsdepartementet att gå igenom dina utgifter. Bättre för dig om han ser en måltid istället för två. Orolig för mitt anseende? Jag är orolig för din nästa befordran. Det blir ingen. Brigadgeneral är min slutstation. Inte nu när den där Pettson skildrade dig en stor gentjänst. Kan inte förneka att det vore häftigt med två stjärnor. För mig också, sa Richard. Jag träffade en massa tvåstjärniga generaler som försökt sätta sig på mig. Inte så dumt att tänka sig att man själv har satt på en. Hon gjorde en grimage. Mat, sa Richard. Jag gillar sallader, sa hon. Någon ska väl göra det också. Gör inte du det? Ta en caesarsallad med kyckling som förrätt och en biff som huvudrätt. Du kan äta kaninmaten. Jag äter biffen. Beställ någon stor efterrätt också. Och en stor kanna kaffe. Jag gillar te. Går inte, sa Richard. En del kompromisser kan jag helt enkelt inte gå med på. Inte ens för försvarsdepartementets skull. Jag är törstig. De skickar mig isvatten. Det gör de alltid. Jag har högre rang än du. Det har du alltid haft. Har du någonsin sett mig dricka te på grund av det? Hon skakade på huvudet och steg upp ur sängen. Tassade naken bort till skrivbordet. Kollade menyn och slog numret på telefonen. Beställde alla med kyckling, en halvkilos utskuren biff och en stor paj med glass och en sex koppars kanna kaffe. Richard log mot henne. 20 minuter, sa hon. Nu tar vi en dusch. Raskin tog stadskärnan. Han gick till fots med affischen i handen och en lista i huvudet. Restauranger, barer, fik, smörgåsbutiker, speceributiker, hotell. Han började med Metropol Palace. Lobbyn, baren, ingen framgång. Han gick vidare till en restaurang två kvarter bort. In och ut, snabbt och diskret. Han tyckte sig vara rätt bra på den här sortens arbete. Han var inte en person som alla märkte till, inte minnesvärd. Medellängd, medelvikt, alldagligt utseende. Bara ett hål i luften, vilken ur vissa synvinklar var frustrerande, men ur andra en stor fördel. Folk tittade på honom, men de såg honom inte. Deras blick gled bara förbi. Reacher var inte på kinesrestaurangen, eller i smörgåsbutiken eller på den irländska puben. Raskin stannade på trottoaren och beslöt sig för att gå norrut. Han kunde kolla advokatbyrån och sedan sätta kurs mot Marriott. För enligt Linsky var det där kvinnorna höll till. Och Raskins erfarenhet sa honom att killar som inte bara var hål i luften fick umgås med kvinnor mer än genomsnittet. Richard klev ut ur duschen och lånade hattens tandborste och tandkräm och kam. Sedan torkade han av sig och gick runt och samlade ihop sina kläder. Klädde på sig och stoppade ner skjortan i byxlinningen. Han var klädd och satt på sängen när han hörde knackningen på dörren. Rumservice, service, sa han röst med utländsk brytning. Hatten stack ut huvudet genom badrumsdörren. Hon var klädd med hjälp att torka håret. Ta emot den du, sa Richard. Jag? Du måste skriva under. Du kan skriva mitt namn. Om två timmar kommer snutarna inte att hitta mig. Och då kommer de tillbaka hit. –Väst att det inte finns en kille där nere som vet att du inte var ensam. Du kopplar aldrig av va? Ju mindre jag kopplar av desto större tur har jag. Haltund rättade hjälpligt till håret med händerna och satte kurs mot dörren. Reacher hörde raslet från vagnen och skramlet av tallrikar och raspet från en penna. Sedan hörde han dörren stängas och gick ut i vardagsrummet och fick se ett bord på hjul mitt ute på golvet. Savitören hade ställt en stol vid bordet. En kniv, sa han. En gaffel, en sked. Det tänkte vi inte på. Vi får turas om, sa Reacher. Ganska romantiskt. Jag skär upp din biff, så kan du äta med händerna. Du kan mata mig. Vi borde ha beställt vindruvor. Hon log. Minns du James Barr, frågade han. För mycket vatten under broarna, sa hon. Men jag läste om hans dossier igår. Hur pass bra skytt var han? Inte den bästa vi någonsin haft. Inte den sämste. Det var så jag mindes också. Jag var just i parkeringshuset och tog mig en titt. Det var imponerande skjutet. Mycket imponerande. Jag minns honom inte som så skicklig. Det finns gott om bevis. Han nickade. Sa ingenting. Han kanske har övat mycket, sa hon. Han känns gjorde i fem år, men han har varit ute nästan tre gånger så länge. Han kanske lärde sig långsamt. Kanske, sa Reacher. Hon mötte hans blick. Du stannar inte kvar, eller hur? Du tänker gå direkt efter middagen, på grund av det där med snuten. Du tror att de kommer tillbaka hit. Det gör de, sa Reacher. Det kan du räkna med. Jag behöver inte släppa in dem. I en stad som den här gör snutarna som de vill. Och Om de hittar mig här ligger du illa till. Inte om du är oskyldig. Du har inget legitimt sätt att avgöra vad jag är. Det är vad de kommer att säga. Det är jag som är juristen här, sa hatten. Och jag har varit snut. Jag vet hurdana de är. De hatar folk på flykt. Folk på flykt driver dem till vansinne. De kommer att gripa dig också och reda ut allt samman som en månad. Och vid det laget ligger din andra stjärna i toaletten. Vad ska du ta vägen då? Ingen aning. Men jag kommer på något. Dörren till gatuentrén i det svarta glastornet var låst för natten. Raskin knackade på den. Två gånger. Säkerhetsvakten i receptionen höjde blicken. Raskin viftade med affischer mot honom. Leverans! Han formade ordet med munnen. Vakten reste sig upp och gick bort till dörren och låste upp med en nyckel på en nyckelknippa. Raskin steg in. Rodin, sa han. Fjärde våningen. Vakten nickade. Helen Rodins advokatbyrå hade fått gott om leveranser den dagen. Lådor, kartonger, killar med pirror. En till var bara att förvänta sig. Ingen stor överraskning. Han gick tillbaka till receptionsdisken utan att säga något och Raskin gick bort i hissen. Steg in och tryckte på fyran. Det första han såg på fjärde våningen var en snut som stod utanför advokatens dörr. Raskin förstod genast vad det betydde. Det betyder att advokatbyrån fortfarande var en aktuell möjlighet. Vilket betydde att Reacher inte var där inne för närvarande och inte hade försökt ta sig in nyligen. Så Raskin snodde runt som om han blivit förvirrad av hur det såg ut i korridoren och gick runt ett hörn. Väntade ett ögonblick och gick sedan tillbaka till hissen. Han vek ihop affischen och stoppade den i fickan. I vestibulen gjorde han en jobbet avklarat-gest åt vakten och gick tillbaka ut i nattmörkret. Svängde till vänster och började gå åt nordost. Mot Marriott Sweets. kanna med kaffe var mer än till och med Reacher klarade av. Han slutade efter fem. Hatten verkade inte ha något emot det. Han förmodade att hon ansåg att fem av sex rättfärdigade hans enträgenhet. Kom och besök i Washington, sa hon. Det ska jag, sa han. Jag lovar. Nästa gång jag är där. Blir inte gripen. Det blir jag inte, sa han. Inte av de där killarna. Sedan satt han bara och tittade på henne en stund. La henne på minnet. La ytterligare ett fragment till sin mosaik. Han kysste henne en gång till på munnen och gick bort till dörren. Försvann ut i korridoren och satte kurs mot trappan. På bottenvåningen undvek han lobbyn och tog nödutgången igen. Dörren svängde igen och låstes bakom honom och han tog ett djupt andetag och gick ut i mörkret och satte kurs mot trottoaren. Raskin fick genast syn på honom han befann sig 30 meter bort, gick fort, var på väg mot Marriott från baksidan. Han såg glas blänka till i skenet från gatlyktorna. Dörren till nödutgång som öppnades, han såg en lång man stiga ut, stå still. Sedan rycktes dörren igen av en hydraulisk stängningsmekanism och den långa mannen vände sig om för att se att den låstes bakom sig och en förflugen ljusstråle fick glaset att blänka till och ljuset spelade flyktigt över mannens ansikte. Bara för en bråkdel sekund, som ljusstrålen från en ficklampa som snabbt sveps fram och tillbaka. Som en kamerablixt. Inte mycket, men tillräckligt för att Raskin skulle vara säker. Mannen som kommit ut genom nödutgången var mannen på affischen, Jack Reacher. Helt säkert, utan tvivel. Rätt längd, rätt vikt, rätt ansikte. Raskin hade studerat detaljerna länge och väl. Så han tvärstannade och drog sig bakåt, in bland skuggorna. Observerade och väntade. Såg Reacher kasta en blick åt höger, en blick åt vänster och sätta kurs rakt fram. Rakt västerut, snabbt och ledigt. Raskin stannade kvar där han var och räknade ett, två, tre i huvudet. Sedan lämnade han skuggorna och korsade parkeringsplatsen och stannade igen och tittade försiktigt västerut runt hörnet. Richard befann sig 20 meter längre fram. Gick fortfarande, fortfarande avspänd. Fortfarande ovetande. Mitt på trottoaren, långa steg, armarna löst hängande i sidorna han var en storvuxen kille. Det vet som var säkert. Minst lika stor som Vladimir. Raskin räknade till tre igen och lät Reacher få ett försprång på 40 meter. Sedan började han följa efter honom. Han höll hela tiden blicken riktad mot målet och fumlade upp mobiltelefonen i fickan. Tryckte på snabbnumret till Grigor Linsky. Reacher gick vidare. 40 meter längre fram. Raskin satte mobilen mot örat. Ja, sa Jag har hittat honom, viskade Raskin. Var? Han går. Västerut från Marriott. Han befinner sig ungefär vid domstolsbyggnaden nu. Tre kvarter norrut. Vart är han på väg? Vänta, viskade Raskin. Ett ögonblick. Reacher stannar i ett gathörn. Kastar en blick åt vänster och svängde till höger, mot dunklet under den upphöjda motorvägen. Fortfarande avspänd. Raskin följde honom med blicken över midjehöga sophögar på en tomt. Han har svängt norrut, viskade han. Mot? Jag vet inte. Sportbaren, kanske? Okej, okay, sa Linsky. Vi kör norrut. Vi väntar 50 meter från sportbaren på samma gata. Ring mig igen om exakt tre minuter. Släpp honom inte ur sikte under tiden. Okej, sa Raskin. Han stängde av mobilen men höll den tryckt mot örat och tog en genväg över Öretomten. Hejdade sig vid en tegelvägg och kikade runt hörnet. Richard befann sig fortfarande 40 meter längre fram, fortfarande mitt på trottoaren. Gick fortfarande snabbt med svängade armar Självsäker, tänkte Ratskin. Kanske för självsäker. Blinsky stängde av mobiltelefonen efter samtalet med Ratskin och ringde genast Tjenko och Vladimir. Så åt böta honom 50 meter norr om sportbaren så fort som möjligt. Sedan ringde han Sessen. Vi har hittat honom, sa han. Var? Norra delen av centrum. Vem skuggar honom? Raskin? De går längs en gata. Sassen var tyst ett ögonblick. Vänta tills han stannar någonstans, sa han. Säg sedan åt Tjenko att ringa snuten. Han har accenten. Han kan säga att han är bartender eller receptionist eller vad som helst. Raskin höll sig på 40 meters avstånd. Han ringde Linsky igen och höll förbindelsen öppen. Reacher fortsatte att gå. Samma långa steg, samma takt. Kläderna var gråaktiga och svåra att se i mörkret. Halsen och händerna var solbrända, men något synligare. Och han hade en smal rand av blek hud runt sitt nyklippta hår. Spöklik i dunklet. Raskin fäste blicken på den. Den var en vit uformad strimma som lyste svagt, en meter och åttio centimeter ovanför marken och som steg och föll ett par centimeter för varje steg reacher tog. Idiot, tänkte Raskin. Han borde ha använt skokräm. Det skulle vi ha gjort i Afghanistan. Sedan tänkte han. Inte för att vi någonsin hade skokräm. Eller nyklippt hår. Sedan stannade han för Reacher stannade 40 meter längre fram. Raskin drog sig tillbaka in bland skuggorna och Richie kastade en blick åt höger och gick till vänster. In på en korsande gata utom synhåll bakom en byggnad. Han går västerut igen, viskade Raskin i mobilen. Fortfarande på väg mot sportbaren, frågade Linsky. Eller mot motellet? Båda fungerar för oss. Gå lite närmare, tappa inte bort honom nu. Raskin sprintade tio steg och saktade farten vid gathörnet. Pressade sig mot husväggen och kikade runt hörnet och stirrade. Problem? Inte med utsikten? Den korsande gatan var lång och bred och i bortre änden upplyst av starka gatlyktor längs de fyra filer som löpte norrut till den delstatliga motorvägen. Så han hade utmärkt utsikt. Problemet var att Reacher inte längre var en del av den. Han hade försvunnit. Fullständigt. Kapitel 11. Reacher hade en gång läst att båtskor uppfunnits av en jottägare som vill ha bättre fotfäste på hala däck. Killen hade tagit vanliga tennisskor med släta sulor och skurit små skåror i gummit med en rak kniv. Han hade experimenterat och till slut fastnat för skåror som löpte på bredden och var vågiga och låg tätt tillsammans. De hade fungerat som däckmönster i miniatyr. En helt ny industri hade växt upp. Stilen hade vandrat från jotter till stapelbäddar till småbåtshamnar, till plankbelagda strandpromenader, till sommartrottoarer. Nu fanns det båtskor överallt. Reacher gillade dem inget vidare. De var tunna och lätta och höll inte särskilt bra. Men de var tysta. Han hade sett killen i läderrocken så fort han steg ut genom Marriots nödutgång. Det skulle ha varit svårt att inte göra det. 30 meter bort Snäv vinkel, hygglig belysning från gatlyktorna som fanns överallt. Han hade kastat en blick till vänster och sett honom ganska tydligt. Sett honom reagera. Sett honom stanna. Sett honom därefter identifiera sig som en motståndare. Richard hade börjat gå rakt fram och granskat den efterbild hans nattseende behållit. Vad för slags motståndare var den här killen? Reacher hade slutit ögonen och koncentrerat sig ett par, tre steg. Kaukasier, medellängd, medelvikt, rött ansikte och ljust hår som sett en aning orangefärgat och gult ut i gatlyktans sken. Snut, eller ej? Ej. På grunda rocken? Det var en kantig, bredaxlad, dubbelknäppt sak av kastanjebrunt läder Dagtid var den avgjort i rödbrunt i någon nyans. Och den var behandlad så att den blivit blank. Den praktiskt taget glänste. Inte amerikansk. Inte ens från det slags lågprisbutik som säljer skinnkläder för 49 dollar. Det var en utländsk rock. Östeuropeisk. Precis som kostymen killen med slagsida hade burit på torget. Inte billig. Bara annorlunda. Rysk, bulgarisk, estonisk. Någonstans från det området. Alltså, inte en snut. Reacher gick vidare. Han gick tyst och koncentrerade sig på ljuden 40 meter bakom sig. Kortare steg, tjockare sulor, smällar från läder. Det låga krasandet av grus. Dunstarna från en klack som bestod till tre fjärdedelar av gummi. Det här var inte Charlie. Inte en chans att någon skulle kalla den här killen småväxt. Inte stor, men avgjort inte liten heller. Och han hade inte svart hår. Och det här var inte killen som hade dödat flickan. Inte stor nog. Så, lägg till en i listan. Inte fyra stycken. Fem. Minst, kanske fler. Plan. Var den här killen beväpnad? Möjligen, men i så fall bara med ett handeldvapen. Han hade inte burit på något längre och Richie var förtröstansfull vad beträffade hans chanser som rörlig måltavla 40 meter framför en kille med handeldvapen. Handeldvapen var tvärs över rummet-vapen, inte längs gatan-grejer. Genomsnittligt avstånd för framgångsrik strid med ett handeldvapen var ungefär tre och en halv meter. Han befann sig mer än tio gånger så långt bort. Och han skulle höra ljudet av mantelrörelsen i tystnaden. Han skulle ha tid att reagera. Alltså, vad hade han för plan? Det var en frestande tanke att vända om och dunka killen. Bara på skoj. Som hämnd. Riche gillade hämnd. Hämnas i förväg, var hans motto. Visa dem vem de har att göra med. Kanske, eller kanske inte. Eller kanske senare. Han gick vidare. Han gick tyst. Han höll stadig takt. Han lät killen bakom sig falla in i rytmen. Som hypnos. Vänster, höger, vänster, höger. Han tvingade bort allt ur huvudet förutom de avlägsna fotstegen bakom sig. Han zoomade in dem, koncentrerade sig på dem. De fanns där, svaga men förnimbara. Kras, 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 kras. Vänster höger, vänster höger. Som hypnos. Han hörde ljudet av en mobiltelefon på vilken knappades in ett nummer. Bara tio små elektroniska pip, mycket dämpade, nästan ohörbara, som brisen förde med sig i en slumpartad liten sekvens. Han svängde på måfå och gick vidare. Vänster, höger, vänster, höger. Gatorna låg öde. Stadskärnan dog när arbetsdagen var över. Staden hade en bit kvar innan den växt till ett pulserande tätortssamhälle. Det var ett som var säkert. Han gick vidare. Hörde svaga väsande viskningar 40 meter bakom sig. Mobiltelefonen. Vem pratar du med, kompis? Han gick vidare. Sedan stannade han i nästa gathörn. Kastade en blick åt höger och svängde till vänster. In på en bred, rak gata i skydd av ett fyravåningshus. Sedan sprang han. Fem steg, tio. 1520 20, snabbt och tyst. Över gatan till trottoaren på högra sidan, förbi den första gränd han såg in i den andra. Han hukade sig dunklet. En slät, grå port med dubbla dörrar. En nödutgång, kanske från en teater eller en biograf. Han lade sig raklång på mage. Killen hade vant sig vid ett vertikalt mål. Han skulle instinktivt leta en meter och 80 centimeter ovanför markytan. En lågt belägen skepnad på marken skulle inte betyda lika mycket för honom. Richard väntade. Han hörde fotsteg på andra sidan gatan. Killen hade sett sitt villebror svänga i en snäv vinkel från trottoaren på vänster sida på en gata till trottoaren på vänster sida på nästa gata. Därför skulle han undermedvetet koncentrera sig på vänster sida, inte höger. Hans första tanke skulle vara att leta efter stilla stående vertikala skepnader i gränderna och portgångarna på vänster sida. Reacher väntade. Fotstegen kom närmare. Var nära nu. Sedan fick Reacher syn på killen. Han befann sig på trottoaren på vänster sida. Han gick långsamt, han såg obeslutsam ut. Han kastade blickar framåt, åt vänster, framåt. Han höll en mobiltelefon tryckt mot örat. Han stannade, stod stilla. Såg sig om över högra axeln, på portöppningarna och gränderna på andra sidan gatan. Värde att kolla? Ja. Killen gick åt sidan och bakåt som en krabba. Diagonalt. Vän mot gatan som han hade framför sig sökte han av trottoaren på högra sidan. Allt på en och samma gång. Han försvann ur Reachers synfält som på en film som körs baklänges. Reacher reste sig tyst upp och gick längre in i gränden. In i det totala mörkret i dess bortre ände. Han hittade en stor bred fläkttrumma och gled runt bakom den. Satte sig på huk och väntade. Det blev en lång väntan. Sedan hördes ljudet av fotsteg igen. På trottoaren. In i gränden. Långsamma, lätta, försiktiga. Killen gick på tå. Inte ett ljud från klackarna. Bara skrapet av lädersulor mot gruset. Det rasslade lågt och låga ekon av ljudet studsade mot grändens väggar. Killen kom närmare och närmare. Han kom så nära att Reacher kände lukten av honom. Parfym, svett, läder. Han kom gående drygt en meter från Reachers gömställe och kisade utan hopp ut i mörkret. Reacher tänkte, ett steg till och det blir ditt sista, kompis. Bara ett till och leken är slut för din del. Killen vände om, gick tillbaka till gatan. Richard reste sig upp och följde efter honom snabbt och tyst. Ombyta roller. Nu är jag bakom dig. Dags att jaga jägarna. Prickskytten. Tionde cdn. Reacher var större än de flesta människor och på vissa sätt en aning klumpig. Men han kunde ta lätta steg när det var nödvändigt och hade alltid varit bra på att skugga folk. Det var en färdighet som krävde lång övning. Till största delen byggde den på försiktighet och förutseende. Man måste veta när ens villebråd skulle sakta farten, stanna, vända sig om, kolla. Och Om man inte visste det, måste man vara så pass försiktig att det inte spelade någon roll. Bättre att gömma sig och komma ytterligare tio meter efter än att bli avslöjad. Killen i en genomsökte varenda gränd och varenda portgång på båda sidor om gatan. Inte skickligt, men något är kompetent. Han letade och han fortsatte framåt. Offer för det misstag som alla något sånär kompetenta människor gör. Jag har inte klantat till det ännu. Han är fortfarande kvar någonstans längre fram. Han talade två gånger i mobiltelefonen. Viskande, men med uppenbar oro. Richard gled från skugga till skugga bakom honom på långt avstånd eftersom de kom allt närmare det starka ljuset från gatlyktorna i andra änden av gatan. Killen sökte allt snabbare och slarvigare. I hopplöshet och panik Alltsammans på en gång. När han befann sig sex meter från nästa gathörn tvärstannade han och stod stilla. Och gav upp. Bara slutade. Han stod mitt på trottoaren och lyssnade till sin mobil och svarade något och lät sedan armarna bli hängande. All den förstulna anspänningen var som bortblåst. Han sjönk ihop något och gick fram fort och öppet och ljudligt och uppenbart som en kille utan något mål i tillvaron för att ta sig direkt från punkt A till punkt B. Reacher väntade tillräckligt länge för att förvissa sig om att det inte var ett knep. Sedan följde han efter, rörde sig tyst från skugga till skugga. Raskin gick förbi sportbarens ingång och fortsatte bortåt gatan. Han såg Linskis bil på avstånd. Och Tjenkos. De båda kallakarna stod parkerade på rad vid trottoarkanten och väntade på honom. Väntade på misslyckandet. Väntade på hålet i luften. Nå, här är jag, tänkte han. Men Linski var hövlig mot honom. Främst för att om han kritiserade en av Sessens tillsatta mannar var det detsamma som att kritisera Sessen själv och det vågade ingen göra. Han gick förmodligen fel någonstans, sa Linsky. Han kanske inte alls hade tänkt gå till just den där gatan. Han vände förmodligen om längs gränderna, eller stack in i en av dem för att slå en drill. Stannade där en stund och kom ut igen bakom dig. Kollar du bakom dig? frågade Vladimir. Självklart, gör Raskin. Vad gör vi nu då? sa Tjenko. Jag ringer Sessen, sa Linsky. Han kommer att bli jävligt förbannad, sa Vladimir. Vi hade nästa killen. Linski knappade in numret på sin mobil, framförde den dåliga nyheten och lyssnade till svaret. Raskin såg forskande på hans ansikte. Men Linskys ansikte var alltid uttryckslöst. En färdighet som krävt lång övning och var en livsnödvändighet. Och det blev ett kort samtal. Ett kort svar. Otydbart. Bara svaga plastiska ljud i hörluren. Linsky avslutade samtalet. Vi fortsätter leta, sa han. I en radie på 800 meter från den punkt där Raskin såg honom senast. Sessen skickade hit Salokov. Han säger att vi kan vara säkra på att lyckas om vi är fem stycken. Vi kan inte vara säkra på någonting. Sotjenko. Förutom en jävla massa besvär och en sömlös natt. Linsky räckte honom mobilen. Ring Sesson och säg det till honom då. Tjenko sa ingenting. Ta några delen, Tjenko, sa Linsky till honom. Vladimir södra, Raskin, gå tillbaka österut. Jag tar västra delen. Salakov kan hjälpa till där han behövs när han kommer hit. Raskin gick tillbaka österut. Samma väg han kommit, så fort han kunde. Han insåg det förnuftiga i Sessens plan. Han hade sett Reacher för ungefär en kvart sedan. Och någon som smög försiktigt kunde inte ta sig mer än 800 meter på en kvart. Alltså föreskrev elementärt förnuft var Reacher måste befinna sig. Han befann sig någonstans inom en cirkel som var en och en halv kilometer i diameter. De hade hittat honom en gång, de kunde hitta honom igen. Han gick hela vägen tillbaka till den breda, raka gatan och svängde söderut mot den upphöjda motorvägen. Gick tillbaka samma väg han kommit. Han gick genom dunklet under motorvägen och satte kurs mot ödetomten vid nästa gathörn. Höll sig tätt in till husvägen. gick runt hörnet. Sedan föll vägen över honom. Det var i alla fall så det kändes. Han träffades av ett våldsamt slag bakifrån och föll ner på knä och det svartnade för ögonen. Sedan fick han ett slag till och blev alldeles bedövad och föll raklång på mage. Det sista han kände innan han förlorade medvetandet var en hand i fickan som stal hans mobiltelefon. Reacher satte kurs tillbaka under motorvägen med den fortfarande varma mobiltelefonen i handen. Han lutade sig med axeln mot en betongpelare som var lika bred som ett motellrum och gled runt den tills kroppen befann sig i dunklet och händerna i ljuset från en gatlykta högt ovanför honom. Han drog upp det sönderrivna visitkortet med Emersons nummer på och knappade in numret på mobilen. Ja, sa Emerson. Gissa yes vem, sa Richard. Det här är ingen lek, Richard. Bara för att du håller på att förlora. Emerson sa ingenting. Hur lätt är det att hitta? Frågade Richard. Inget svar. Har du papper och penna? Det är klart att jag har. Hör på då, sa Richard. Anteckna. Han gav honom registreringsnumren på de båda kadlackerna. Min gissning är att den ena av de bilarna var i parkeringshuset före fredagen och ställde dit konen. Du borde spåra registreringsnumren, kolla banden, ställ några frågor. Du kommer att hitta någon slags organisation med minst sex män. Jag hörde några namn. Raskin, Salakov, som verkar vara killar på låg nivå, sedan Tjenko och Vladimir. Vladimir ser ut att vara den som dödade flickan. Han är stor som ett hus. Sen finns det något slags löjtnant vars namn jag inte hörde. Han är ungefär 60 år och har en gammal ryggskada. Han pratade med sin boss och kallade honom för Sessen. Det där är ett ryskt namn. Menar du det? Förutom Sess. Vad är Sess för slags namn? Inte Sess. Sessen. Det är ett ord. Ett ord som används som namn. Vad betyder det? Slå upp det. Läs lite historia. Det blev en paus. Ljudet av en penna. Du borde komma till stationen, sa Emerson. Prata med mig ansikte mot ansikte. Inte ännu, sa Richard. Gör ert jobb, så ska jag tänka på saken. Vi gör vårt jobb. Vi jagar en man på flykt. Du dödade flickan. Inte någon kille vars namn du påstår är jag hört och som är stor som ett hus. En sak till, sa Richard. Jag tror att killen som heter Tchenko även kallas Charlie och är James Bars vän. Varför det? Signalementet. Liten kille med svart hår som sticker upp som på en borste. Har James Bar en rysk vän? Inte enligt vår utredning. Som sagt. Gör ert jobb. Det är det vi gör. Ingen har nämnt en rysk vän. Han låter som en amerikan. Jag tror att han var inblandad i det som hände i fredags. Vilket betyder att hela det här gänget kan vara inblandat. Inblandat hur då? Jag vet inte. Men jag tänker ta reda på det. Jag ringer dig i morgon. Du sitter i häktet imorgon. morgon. Precis som jag gör nu. Önsketänkande. Emerson. Var är du? I närheten, sa Reacher. Så gott, kommissarien. Han avslutade samtalet och stoppade Emersons nummer i bakfickan och drog upp Helen Rodens, knappade in det och drog sig längre in i det djupa dunklet in vid pelaren. Ja, sa Helen Roden. Det här är Reacher. Är du okej? Okay? Snuten står utanför min dörr nu. Passar mig utmärkt, sa Reacher. Passar honom också, skulle jag tro. Han får förmodligen 40 dollar i timmen i övertid. Ditt ansikte var med på sexnyheterna. En stor nyhet. Oroa är inte för mig. Var är du? Ute i det fria. Gör framsteg. Jag har sett Charlie. Jag gav Emerson hans bilregistreringsnummer. Gör du framsteg? Egentligen inte. Det jag har är fem namn. Så namn. är ingen anledning till att någon skulle ha sagt åt James Barr att skjuta någon av dem. Du behöver Franklins hjälp. Du behöver efterforskning. Jag har inte råd med Franklin. Jag vill att du ska leta rätt på den där adressen i Kentucky åt mig. Kentucky? Skjutbanan James Barr gick till. Reacher hörde henne klämma fast telefonluren med axeln och bläddra i papper. Sedan hördes hennes röst igen och hon läste upp en adress. Det sa inte Reacher någonting. En gata, en stad, ett postnummer, en delstat. Vad kan Kentucky med saken att göra? Frågade Helen. Reacher hörde en bil på gatan. Strax till honom på vänster sida. Breda däck som rullade långsamt. Han gled runt pelaren och tittade. En av polisens radiobilar kröp fram med släckta strålkastare. Två snutade fram som sträckte på halsen och tittade åt vänster och tittade åt höger. Måste sticka, sa han. Han stängde av mobilen och lade den på marken intill pelaren. Emerson hade fått upp numret på sin mobilskärm och med den signal mobilen sände till nätverket var 15 sekund, regelbundet som ett urverk, gick det att spåra var den befann sig. Så Reacher lämnade mobilen på marken och satte kurs västerut, 12 meter under den upphöjda motorvägen. Tio minuter senare befann han sig bakom det svarta glastornet i dunklet under motorvägen, vänd mot fordonsrampen. En tom polisbil stod parkerad vid trottoarkanten. Den stod kall ut, lite nedsjunken, som om den hade stått där ett tag. Killen utanför Helen's dörr, tänkte Richard. Han korsade gatan och gick ner för rampen, in i det underjordiska garaget. Betongen var målad smutsvit och det fanns starka lysrör var femte meter. Mellan ljuskretsarna var det mörkt. Reacher kände det som han gick från kulisserna och ut på en rad klart upplysta scener. Det var lågt i tak. Stora fyrkantiga pelare höll upp byggnaden. Hissarna fanns mitt i garaget. Hela utrymmet var kallt och tyst och ungefär 40 meter långt och ungefär tre gånger så brett. 40 meter långt. Precis som tillbyggnaden på First Street Reacher gick bort och ställde sig med ryggen mot främre väggen. Gick hela vägen bort till bakre väggen. 35 steg. Han vände som en simmare i slutet av en sträcka och gick tillbaka. 35 steg. Han gick diagonalt till det bortre hörnet. Där var det mörkt. Han tog sig fram mellan två skåpbilar från NBC och hittade den blå Ford Mustang som han gissade tillhörde Anne Janney. Den var ren och blänkande. Nyligen vaxad. Den hade små fönster på grund av suffletten. Lutande vindruta. Tonat glas. Han kände på passagerardörren. Låst. Han gick runt kylaren och kände på förardörren. Handtaget rörde sig. Olåst. Han såg sig om och öppnade dörren. Inget larm. Han sträckte sig in och tryckte på knappen som låste upp bilen. Det hördes tre klick när båda dörrlåsen och bakluckan låstes upp. Han stängde förardörren och gick bort till bakluckan. Reservdäcket låg i bagageutrymmet. Inne i däcket låg domkraften och ett metallrör som fungerade som hävstång till domkraften och med vilket man lossade fälgmuttrarna. Han plockade upp järnröret och stängde bakluckan. Gick runt till passagerarsidan och öppnade dörren och satte sig i bilen. Det luktade parfym och kaffe i kupén. Han öppnade handskvacket och hittade en bunt vägkartor och ett litet läderfodral av samma storlek som en fickalmanacka. I fodralet låg ett försäkringsbevis och ett registreringsbevis som båda tillhörde Miss Janine Lorna Ann Janney på en indianadress i trakten. Han stoppade tillbaka fodralet och stängde handskvacket, hittade de rätta spakarna och sänkte sätet. Han fällde ner ryggstödet så långt det gick, vilket inte var långt. Sedan flyttade han hela sätet bakåt för att få så mycket benutrymme som möjligt. Han drog upp fortan ur byxlinningen och la järnröret i knät och lutade sig bakåt. Sträckte ut sig. Han hade ungefär tre timmars väntan framför sig. Han försökte sova. Sov när du kan, löd den gamla arméregeln. Det första som gjorde var att kontakta telefonbolaget. Han fick bekräftat att numret som dykte upp på hans skärm gick till en mobiltelefon. Abonnemanget var utställt på ett företag som hette Specialized Services of Indiana. Emerson gav en nyutexaminerad kriminalkonstapel, som arbetade första året, i uppdrag att spåra företaget och sa åt telefonbolaget att spåra mobiltelefonen. Till en början var framgången blandad. Specialized Services of Indiana var en återvändsgränd för det ägdes av en utlandsbaserad stiftelse på Bermudaöarna och hade ingen lokal adress. Men telefonbolaget rapporterade att mobiltelefonen var orörlig och att dess signal mottogs av tre olika master, vilket betydde att det måste befinna sig i stadskärnan och skulle vara lätt att triangulera. Rosemary Barr pratade rart med kriminalvårdsmyndighetens vakt och sjätte våningen i sjukhuset och fick tillstånd att besöka sin bror trots att det inte var besökstid. Men när hon kom till hans rum sov han djupt. Hennes smicker hade varit förgäves. Hon satt där i en halvtimme, men han vaknade inte. Hon tittade på monitorerna. Pulsen var stark och regelbunden. Andhämtningen var utmärkt. Han var fortfarande fängslad med handklovar och huvudet var fortfarande fixerat i helovästen men kroppen låg blickstilla. Hon tittade i hans journal för att förvissa sig om att han blev ordentligt omhändertagen. Hon såg läkarens nedkrafsade anteckning. Möjligen tidig symptom på PA. Hon hade ingen aning om vad det betydde. Och så sent på kvällen hittade hon ingen som var villig att förklara det för henne. Telefonbolaget markerade var mobiltelefonen fanns på en storskalig stadskarta och faxade den till Emerson. Emerson ryckte upp faxet ur apparaten och ägnade fem minuter åt att försöka få sida på det. Han hade väntat sig att de tre pilarna skulle peka mot ett hotell, eller en bar eller en restaurang. Istället pekade de mot en ödetomt under den upphöjda motorvägen. Han såg flyktigt för sin inre syn hur Reacher sov utomhus i en kartong. Sedan slöt han sig till att mobilen var bortkastad, vilket bekräftades tio minuter senare av den radiobil han skickat ut för att kolla. Och bara för formalitetens skull slog han på datorn och skrev in registreringsnumret som Reacher hade givit honom. De tillhörde sena årsmodeller av två Cadillac Devils, Båda svarta och båda registrerade hos Specialized Services of Indiana. Han skrev ”återvändsgränd” på utskriften och lade den i en dossier. Reacher vaknade varje gång han hörde hismaskineriet gå igång. Ljudet ven ner genom schaktet längs kablarna och hisskorgen mullrade. De första tre gångerna var falskt alarm. Bara anonyma kontorsmänniskor på väg hem efter en lång dag på jobbet. Ungefär var fyrtionde minut kom någon ner ensam och gick trött i sin bil och körde därifrån. Tre gånger kom den skarpa lukten av kalla avgaser drivande och tre gånger blev det tyst i garaget igen. Och tre gånger det Reacher om. Fjärde gången höll han sig vaken. Han hörde hissen starta och tittade på klockan. Kvart i tolv. Dags för showen. Han väntade och hörde historien öppnas. Den här gången var det inte bara en ensam kille i kostym. Det var en folksamling. Åtta, tio stycken. Stimmiga. Det var alla programledarna och kamerateamet från NBC-filialens 11-nyheter. Reacher pressade sig ner i Mustangens passagerarsäte och gömde järnröret under skjortan. Det kändes kallt mot magen. Han stirrade upp i det tygklädda taket och väntade. En storvuxen kille i säckiga jeans gick genom mörkret bara en och en halv meter från Mustangens främre kofångare. Han hade spretigt grått skägg. På T-tröjan under hans slitna bomullskofta stod det grateful Dead” Ingen av talangerna som gick ut i sändning. Kanske en kameraman? Han gick mot en silverfärgad pickup och satte sig i den. Sedan kom en man i Hifins kostym och orangefärgat smink. Han hade stort hårsvall och vita tänder. Definitivt en av talangerna som gick ut i sändning. Kanske vädret, kanske sporten. Han gick förbi på Mustangens andra sida och satte sig en vit Ford Taurus. Sedan kom tre kvinnor tillsammans. Unga, ledigt klädda. Kanske studioregissören och en studiokvinna och den bildansvariga. De klämde sig mellan Mustangens bagageutrymme och en av tv-bolagets skåpbilar. Mustangen krängde till tre gånger när de stötte till den. Sedan delade de på sig och satte kurs mot respektive bil. Sedan kom tre människor till. Sedan kom Ann Jenny, Richard inte märke till just henne för att hålla handen på bilens dörrhandtag. Hon hejdade sig och ropade något till någon av de andra. Hon fick svar, sa något annat och öppnade sedan dörren. Hon tog sig in med rumpan före, svängde runt och böjde ner huvudet hon var klädd i gamla jeans och sidenblus. Den såg dyr ut. Reacher förmodade att hon hade varit i sändning. Men vid nyhetsankades bord och därför bara synlig från midjan och uppåt. Håret var styvt av spray. Hon dunsade ner i sätet och stängde dörren. Sedan kastade hon en blick till höger. Var mycket tyst, sa Reacher till henne. Annars skjuter jag dig. Han riktade järnröret mot henne under skjortan. Drygt en centimeter i diameter, långt och rakt. Det såg trovärdigt ut. Hon stirrade chockad på det. Ansikte mot ansikte på en halvmeters håll såg hon magrare och äldre ut än hon gjorde i tv. Hon hade fina rynkor runt ögonen och var hårt sminkad. Men hon var mycket vacker. Hon hade otroligt perfekta andedrag, järva och livfulla och övermänskligt vackra. Som de flesta tv-människor. Blusen hade formell krage men tre knappar var uppknäppta. Strikt och sexigt på en och samma gång. Händerna där jag kan se dem, sa Reacher. I knät. Han ville inte att hon skulle komma åt signalhornet. Nycklarna på instrumentbrädan. Han ville inte att hon skulle trycka på larmknappen. De nya Fordar han körde är en liten röd knapp på fjärrkontrollen på nyckelringen. Han förmodade att den fick ett larm att gå igång. Sitt bara stilla, sa han. Lung och tyst så händer inget. Han tryckte på knappen vid sin sida så att bildörrarna låstes. Jag vet vem du är, sa hon. Det gör jag med, sa han. Han höll järnröret på plats och väntade. Janning satt stilla med händerna i knät och andades tungt. Hon såg allt räddare ut ju fler av hennes kollegors bilar som startade runt omkring dem. Blått is drev ut i garaget. De andra körde därifrån, en efter en. Inga blickar över axeln. Slutet på en lång dag. Var mycket tyst, sa Reacher igen, som en påminnelse, så händer inget. Jenny kastade blickar åt höger och åt vänster, spände kroppen. Gör det inte, sa Reacher. Gör ingenting. Då kramade jag avtryckaren. Magskott eller lår. Det tar 20 minuter att förblöda. Mycket plågsamt. Vad vill du? frågade Jenny. Jag vill att du ska vara tyst och stilla. Bara några minuter till. Hon bet ihop tänderna och tystnade och satt stilla. Den sista bilen körde därifrån. Den vita Taurusen. Killen med håret. Metrologen. Eller programledaren för Sportnyheterna. Däcken köt när han svängde. Och Motorn vrålade när han rusade den uppför rampen. Sedan dog ljuden bort och det blev alldeles tyst i garaget. Vad vill du? frågade Janne igen. Rösten var svag. Ögonen var uppspärrade. Hon darrade. Hon tänkte våldtäkt, mord, tortyr, lemlästning. Reacher tände kupébelysningen. Jag vill att du ska vinna Pulitzerpriset, sa han. Va? Eller Emmyn? Eller vad det är ni tv-människor får. Va? Jag vill att du ska lyssna till en nyhet. Vilken nyhet? Titta, sa Richard. Han drog upp fortan, visade henne järnröret som vilade mot hans mage. och stirrade på det. Eller på hans granatsplitterär. Jag han var inte säker på vilket. Han balanserade järnröret i handen. Höll upp det i ljuset. Från ditt bagageutrymme, sa han. Inte en pistol. Han tryckte på knappen på dörren och låste upp bilen. Du kan gå, sa han, när du vill. Hon la handen på dörrhandtaget. Men om du går, så gör jag också det, sa Richard. Då ser du inte mig igen, då missar du nyheten. Någon annan får ta den. Vi har lagt ut en bild av dig i varenda sändning hela kvällen, sa hon och snuten har spritt efterlysningsaffischer över hela stan. Du dödade flickan. Reacher skakade på huvudet. Det gjorde jag faktiskt inte och det är en del av nyheten. Vilken nyhet? sa hon igen. I fredags, sa Reacher. Det var inte vad det såg ut som. Jag tänker stiga ur nu, sa Jenny. Nej, sa Reacher. Jag stiger ur. Jag ber om ursäkt om jag skrämde dig. Men jag behöver din hjälp och du behöver min. Så jag stiger ur. Du låser dörrarna, startar bilen, håller foten på gasen och trycker ner rutan ett par centimeter. Vi pratar igenom springen. Du kan köra härifrån när du vill. Hon sa ingenting. Stirrade bara rakt fram som om hon kunde få honom att försvinna genom att låta bli att titta på honom. Han öppnade dörren. Gled ut och vände sig om och la försiktigt järnröret i sätet. Sedan stängde han dörren och bara stod där. Han stoppade ner skjortan. Han hörde klicken från dörrlåsen. Hon startade motorn. Bromsljusen lyste röda. Han såg henne sträcka upp handen och släcka kupébelysningen. Hennes ansikte försvann i dunkel. Han hörde henne dra växelspaken ur parkeringsläge. Hennes backljus tändes när hon drog den förbi bakläge till körläge. Sedan slocknade bromsljusen och motorn röt och hon körde därifrån i en vid cirkel genom det tomma garaget. Däcken köt. Gummi med bra väggrepp på slät betong. Kjuten ekade. Hon körde bort till utfartsrampen och accelererade snabbt. Sedan tvärbromsade hon. Mustangen blev stående med framhjulen på rampens nedersta del. Reacher gick mot den en aning nedhukad så att han kunde se in genom den lilla bakrutan. Ingen mobiltelefon. Hon bara satt där och stirrade rakt fram med händerna på ratten. Bromsljusen lyste röda så starkt att det gjorde ont i ögonen. Avgasrören smattrade, vita moln strömmade bakåt, vattendroppar föll till golvet och bildade små pölar. Reacher gick runt i hennes sidoruta och ställde sig en meter bort. Hon tryckte ner rutan en halv decimeter. Han hukade sig ännu mer, så att han såg hennes ansikte. Varför behöver jag din hjälp? frågade hon. Därför att fredagen var över för fort för dig, sa han. Men du kan få tillbaka den. Det finns ett lager till. Det är en jättegrej. Du kommer att vinna priser. Du får ett bättre jobb. CNN kommer att bulta på din dörr. Tror du att jag är så ambitiös? Jag tror att du är journalist. Vad ska det betyda? Att journalister i slutändan gillar nyheter, de gillar sanningen. Hon gjorde en paus, nästan en minut lång. Stirrade rakt fram. Bilen tickade och klickade när den värmdes upp. Reacher förnam hur den tomgående motorn kämpade mot bromsarna. Sedan såg han henne kasta en blick nedåt och röra på armen och skjuta växelspaken till parkeringsläge. Mustangen rullade bakåt en och en halv decimeter och stannade. Reacher hasade åt sidan för att hålla sig kvar precis utanför rutan. Gianni vred på huvudet och mötte stadigt hans blick. Berätta nyheten då, sa hon. Berätta sanningen. Han berättade nyheten och sanningen. Han satt med benen i kors på betonggolvet för att framstå som orörlig inte hotfull. Han utelämnade ingenting. Han berättade om allt som hänt, alla åtgärder, alla teorier, alla gissningar. Till sist slutade han att prata och väntade på hennes reaktion. Var befann du dig när flickan blev mördad? Frågade hon. Jag sov på motellet. Ensam? Hela natten. Rum åtta? Jag sov mycket gott. Inget alibi. Man har aldrig ett alibi när man behöver ett. Det är en naturlag. Hon stod på honom en lång stund. Vad vill du att jag ska göra, sa hon. Jag vill att du ska göra efterforskningar kring offren. Hon gjorde en paus. Det skulle vi kunna göra, sa hon. Vi har folk som samlar in bakgrundsinformation. Duger inte, sa Reacher. Jag vill att du ska anlita en kille som heter Franklin. Helen Rodin kan berätta om honom. Hon finns här i huset, två våningar ovanför dig. Varför har hon inte anlitat den där Franklin själv? Därför att hon inte har råd med honom. Det har du. Jag förmodar att du har en budget. En vecka av Franklins tid kostar förmodligen mindre än er metrologs hårklippning. Och sen då? Sen lägger vi ihop alltsammans. Hur stort är det här? Pulitzer stort, Emmy stort, nytt jobb stort. Hur kan du veta det? Du jobbar inte i branschen. Jag låg i armén. Jag skulle gissa att det här är värt bronsstjärnan. Det är förmodligen en ungefärlig motsvarighet. Bättre än att få en vass käpp i ögat. Jag vet inte, sa hon. Jag borde ange dig. Det kan du inte, sa han. Om du drar upp en mobil springer jag upp längs rampen. De kommer inte att hitta mig. De har försökt hela dagen. Jag bryr mig faktiskt inte om priser, sa hon. Gör det för att det är kul då, sa han. Gör det för den yrkesmässiga tillfredsställelsen. Han böjde sig åt sidan och drog upp servetten med Helen Rodins telefonnummer på höll den horisontalt vid springan ovanför utan. Jannie tog försiktigt emot den och försökte undvika att snudda vid hans fingrar. Ring Helen, sa Reacher. Nu genast. Hon går i god för mig. Jannie plockade upp en mobiltelefon ur handväskan och knäppte på den. Tittade på skärmen och väntade tills mobilen var klar och slog sedan numret. Hon gav tillbaka servetten Lyssnade till mobilen. Helen Roden, sa hon. Sedan tryckte hon upp rutan hela vägen och Reacher hörde inget av samtalet. Han chansade på att det verkligen var Helen hon pratade med. Det var möjligt att hon hade tittat på servetten men knappat in ett helt annat nummer. Inte larmcentralnumret 911, för hon hade knappat in tio siffror. Men hon kunde ha ringt själva polisstationen. Det var möjligt att en journalist kunde det numret till. Men det var Helen hon pratade med. Jenny tryckte ner rutan igen och gav honom mobilen genom springan. Är det här på riktigt? Frågade Helen honom. Jag tror inte hon har bestämt sig ännu, sa Reacher. Men det kan fungera. Är det en bra idé? Hon har resurserna och om medierna håller oss om ryggen kan det vara oss till hjälp. Ge henne mobilen igen. Reacher räckte in mobilen genom rutan. Den här gången lät Jenny rutan vara nedtryckt så att Reacher hörde vad hon sa under resten av samtalet. Till en början lät hon skeptisk och sedan neutral och sedan mer eller mindre övertygad. Hon avtalade om ett möte på fjärde våningen tidigt följande morgon. Sedan avslutade hon samtalet. Det står en snut utanför hennes dörr, sa Richard. Hon talade om det, sa Jenny. Men de letar efter dig, inte mig. Vad exakt tänker du göra? Jag har inte bestämt mig ännu. Richard sa ingenting. Jag måste nog förstå precis var du står först, sa Jenny. Du bryr dig uppenbarligen inte om James Barr, så gör du allt det här för hans systers skull? För Rosemary? Reaches såg på henne när hon tittade på honom. En kvinna. En journalist. Delvis för Rosemary's skull, sa han. Men. Mest på grund av marionettspelaren. Han sitter där och tror att han är smart av vad fan. Jag gillar inte det. Har aldrig gjort. Får mig att vilja visa honom vad smart egentligen betyder. Som en utmaning. Han lät mörda flickan, Jenny. Hon var bara en dum, rar liten tjej som ville ha lite kul. Där öppnar han fel dörr. Så han förtjänar att någon kommer ut genom den och kastar sig över honom. Det är utmaningen. Du kände henne knappt. Det gör henne inte mindre oskuldsfull. Okej. Okay. Okej, okay, vadå? NBC betalar för Franklin. Sedan får vi se var det leder. Tack, sa Richard. Jag uppskattar det. Det bör du göra. Jag ber återigen om ursäkt för att jag skrämde dig. Jag var nära att dö av skräck. Jag är verkligen ledsen. Något mer? Ja, sa Richard. Jag måste låna din bil. Min bil? Din bil? Varför det? För att sova i och sedan köra till Kentucky med. Vad finns i Kentucky? En av pusselbitarna. Jenny skakade på huvudet. Det här är rena vansinnet. Jag kör försiktigt. Jag skulle bli en brottslings medhjälpare. Jag är ingen brottsling, sa Richard. En brottsling är någon som har blivit fälld för ett brott efter en rättegång. Därför är jag inte på flykt heller. Jag har inte blivit gripen eller åtalad. Jag är bara misstänkt. Jag kan inte låna dig min bil efter att du lagt ut din bild i sändning hela kvällen. Du kan säga att du inte kände igen mig. Det är en teckning, inte ett fotografi. Den kanske inte är helt lik. Du har en annan frisyr. Se där, jag klippte mig i morse. Men jag skulle känna igen ditt namn. Jag skulle inte låna ut min bil till en främling utan att åtminstone veta vad han hette. Eller hur? Jag kanske uppgav falsk namn. Du träffade helt enkelt en kille med ett annat namn som inte var särskilt lik teckningen. Vilket namn? Joe Gordon, sa Richard. Vem är det? Jenkins andra basman, 1940. De kom tre, inte Joe's fel. Han hade en respektabel karriär. Han spelade exakt tusen matcher och fick exakt tusen slag där han kom minst till första basen. Du vet en hel del. Jag vet mer imorgon om du lånar mig din bil. Hur ska jag ta mig hem ikväll? Jag kör dig. Då får du veta var jag bor. Jag vet redan var du bor. Jag kollade ditt registreringsnummer för att förvissa mig om att det var din bil. Ganny sa ingenting. Oroa dig inte, sa Richard. Om jag ville göra dig illa skulle jag redan ha gjort det. Det förstår du säkert. Hon sa ingenting. Jag kör försiktigt, sa han igen. Du kommer att komma säkert hem. Jag ringer efter en taxi, sa hon. Bättre för dig på det sättet. Vägarna är öde nu. Och det här är en i ögonfallande bil. Snuten vet att den är min. Jag vill stoppa för jämnan. De påstår att jag har kört för fort men egentligen vill de ha min autograf eller titta ner i urringningen. Hon plockade upp mobilen igen och sa åt en chaufför att hämta henne i garaget. Sedan steg hon ur bilen och lät motorn gå. Parkera i ett mörkt hörn, sa hon. Säkra för dig om du inte ger dig av före morgonrusningen. Tack, sa Richard. Och gör det nu. Sa hon. Ditt ansikte har visats i varenda nyhetssändning och taxichauffören har säkert tittat. Det hoppas jag åtminstone. Jag behöver titta siffrorna. Tack, sa Richard igen. Ann Jenny gick därifrån och ställde sig vid rampen som om hon väntade på bussen. Richard satte sig bakom ratten och flyttade sätet bakåt och backade långt in i garaget. Sedan gjorde han en u och parkerade med kylaren inåt i ett av de inre hörnen. Han stängde av motorn och tittade i backspegeln. Fem minuter senare rullade en grönvit Crown Victoria för dampen och Anne Janney satte sig i baksätet. Taxin svängde och körde ut på gatan och det blev tyst i garaget. Reacher stannade kvar i Anne Janneys Mustang, men han stannade inte kvar i garaget under det svarta glastornet. För riskabelt. Om Jenny ändrade sig skulle han vara ett lätt offer. Han kunde föreställa sig hur de fick kalla fötter eller samvetskval och lyfte luren och ringde Emerson. Han ligger och sover i min bil, i ett hörn i garaget på jobbet. Just nu. Så tre minuter efter det att taxin kört därifrån startade han motorn igen och körde ut och bort till parkeringshuset på First Street. Det var tomt. Han körde upp till andra våningen och ställde bilen i parkeringsrutan där James bar parkerat. Han stoppade inga pengar i parkeringsmätaren, drog bara fram Janis bunt av vägkartor och planerade sin resväg sköt sedan sätet så långt bak det gick och lutade ryggstödet bakåt och somnade om. Han väckte sig själv fem timmar senare, före gryningen och började köra söderut, mot Kentucky. Han såg tre snutbilar innan han körde över stadsgränsen, men han fäste ingen uppmärksamhet vid honom. De var för upptagna med att jaga Jack Reacher för att slösa tid på att trakassera ett sött nyhetsankare. Kapitel 12 Det blev gryning någonstans borta i öster när han kört ungefär en timme. Himlen ändrade färg från svart till grå till purpur och sedan dök matt orangefärgat solljus upp över horisonten. Reacher släckte strålkastarna. Han tyckte inte om att köra med tända strålkastare när det blivit ljust. Bara en sublimal grej, för trafikpolisen praktiskt taget kampare vid vägrenen. Tända strålkastare efter gryningen tydde på allt möjligt. Som snabb flykt i nattmörkret, från problem flera hundra kilometer bort. Mustangen var provokativ nog i sig. Den var aggressivt skrikig och en bil av den sort som ofta blir stulen. Men trafikpoliserna som Reacher såg höll sig kvar på vägrenen. Han körde i en inget att dölja-fart på 100 kilometer i timmen och tryckte på CD-knappen på instrumentbrädan. Fick en explosion av mellanperiodens Sheryl Crow som belöning, vilket han inte hade något alls emot. Han lät den fortsätta spela. Varje dag är en vindlande väg, sa Sheryl till honom. Jag vet, tänkte han. Knappast någon nyhet. Han körde över Ohiofloden längs en lång bockbro av järn när solen sakta började stiga till vänster om honom. För ett ögonblick förvandlade den det trögflytande vattnet till smält guld. Ljuset reflekterades upp mot honom från någonstans under horisonten och bilens kupé blev onaturligt upplyst. Brons bjälkar blistrade förbi som ett stroboskop Effekten var obehaglig. Han slöt vänstra ögat och körde kisande in i Kentucky. Han körde söderut längs en länsväg och väntade på Blackfordfloden. Enligt Anne Janneys kartor var den en biflod som rann diagonalt från sydost till nordväst och mynnade i Ohiofloden. I närheten av sin källa utgjorde den tillsammans med två landsvägar en perfekt liksidig triangel med sidor på ungefär en halv mil. Och enligt Helen Rodins informationer låg James Barrs favoritskjutbana någonstans inuti den triangeln. Men det visade sig att skjutbanan var triangeln. En halv mil från det centrum fick Reacher se ett ståltrådstängsel längs vänstra vägrenen. Det dök upp så fort han kört över Blackfordfloden längs en bro Staketet löpte hela vägen till nästa korsning och det satt skyltar där det stod skjutbana, obehöriga äga ej tillträde, på var fjärde stolpe. Sedan svängde staketet i en 60-gradig vinkel och löpte ytterligare en halv mil i nordostlig riktning. Reacher följde det och där det återigen närmade sig Blackford hittade han en grind och en grusplan och några låga skjul. Grinden var låst med en kedja. I kedjan hängde en handmålad skylt där det stod öppet från åtta på morgonen till mörkrets inbrott. Han tittade på klockan. Han var en halvtimme för tidig. På andra sidan vägen låg ett fik inhyst i en aluminiumvagn vid en grusparkeringsplats. Han svängde in och parkerade Mustangen precis utanför fikets ingång. Han var hungrig. Biffen från Marriots rumservice kändes mycket avlägsen. Han åt långsamt en maklig frukost vid ett fönsterbord och blickade ut över sceneriet på andra sidan gatan. Vid åtta tiden stod tre pickapper och väntade på att få komma in på skjutbanan. Fem över åtta dök en kille upp i svart humvee med dieselmotor och mimade en ursäkt för att han var försenad och låste upp grinden. Han gick åt sidan och släppte in kunderna först. Sedan satte han sig i hamnvin igen och körde efter dem. Han utförde samma mimande ursäkt vid det största skjulets dörr och sedan körde alla fyra killarna in och försvann utom synhåll. Reacher bad om en kopp kaffe till. Tänkte att han skulle låta killen ta hand om den första morgonrusningen och sedan släntra dit när den hade tid att prata en stund. Och kaffet var gott. För gott för att strunta i. Det var färskt, hett och mycket starkt. Tjugo över började han höra gevär som Då Dova, trumlika ljud berövade sin kraft och effekt av avståndet och vinden och jordvallarna. Han trodde att skyttarna befann sig ungefär 200 meter bort och sköt västerut. Skottserierna var långsamma och regelbundna. Ljudet av seriösa skyttar som siktade mot måltavlarnas inre cirklar. Sedan hörde han en rad lättare knallar från ett handelvapen. Han lyssnade till de välbekanta ljuden en stund och lämnade sedan två dollar på bordet och betalade notan på tolv dollar vid kassan. Gick ut och satte sig i mustangen igen och körde in på området och skumpade över vägens välvning och fortsatte rakt in genom skjutbanans öppna grind. Han hittade Hamvikillen bakom en midjehög disk i det största skjulet. På nära håll såg mannen äldre ut än han gjort på avstånd. Mer än 50, mindre än 60. Tunt, grått hår och fårad hud, men käpprak i ryggen. Han hade väderbiten hals som var bredare än huvudet och det slags ögon som identifierade honom som en före detta underofficer från marinkåren. Även bortsett från tatueringarna på underarmarna och souvenirerna på väggen bakom honom. Tatueringarna var gamla och urblekta och souvenirerna var till största delen vimplar och emblem från olika enheter. Men huvudföremålet i samlingen var ett gulnat papper med måltavla i glas och ram. Det hade en tät grupp av 300-kalibriga hål i den innersta cirkeln och ett sjätte som snuddade den. Hjälpa till? Sa killen. Han såg över axeln på Reacher. Ut genom fönstret. På mustangen. Jag är här för att lösa alla dina problem. Sa Reacher. Det menar du inte? Nej, faktiskt inte. Jag ville bara ställa några frågor. Killen gjorde en paus. Om James Barr? Bra gissning. Nej. Nej. Jag pratar inte med reportrar. Jag är inte reporter. Det står en femliters Mustang där ute, utrustad. Så det är inte en snutbil eller en hyrbil. Den har nummerplåtar från Indiana. Och det sitter en NBC-dekal på vindrutan. Därför är min gissning att du är en reporter som håller på att fixa till ett tv-inslag om hur James Barr använde sig av mitt ställe för att öva och förbereda sig. Det gjorde han? Som sagt, jag säger inget. Men Barr brukade komma hit. Eller hur? Jag säger inget, sa killen igen. Ingen illvilja i tonfallet, bara beslutsamhet. Ingen fientlighet, bara självsäkerhet. Han tänkte inte säga något. Punkt slut. Det blev tyst i skjulet. Inget att höra förutom avlägsen eldgivning och det låga, rasslande surret från ett annat rum. Ett kylskåp kanske? Jag är inte reporter sa Richard igen. Jag har bara lånat en reporters bil för att köra hit. Vad är du då? Det var en kille som kände James Barr för länge sedan? Jag vill veta lite om hans vän Charlie. Jag tror att hans vän Charlie ledde honom på villovägar. Killen sa inte vilken vän. Han frågade inte vem är Charlie. Han bara skakade på huvudet och sa kan inte hjälpa dig. Reacher riktade blicken mot den inramade måltavlan. Är den där din? frågade han. Allt du ser här är mitt. Vilket avstånd var det? Hur så? Jag tänkte att om det var 600 meter så är du ganska skicklig. Om det var 800 meter så är du mycket skicklig. Om det var 1000 är du otrolig. Skjuter du? frågade killen. Brukar det göra, sa Reacher. Militären? En gång i tiden. Kille vände sig om och lyfte ner den inramade måltavlan från kroken. La den försiktigt på disken och vred den ett halvt varv så att Reacher kunde titta på den. Det fanns en handskriven inskription längst ner på pappret. 1978, föräntar Staternas marinkår, 1000 meter öppen skyttetävling. Gunny Samuel Cash, tredje plats. Är det du som är sergeant Cash? sa Reacher. Pensionerad? och hankar mig fram, sa killen. Jag med. Men inte från kåren? Ser du det utan vidare? Lätt. Armen, sa Reacher. Men min pappa var marinkårssoldat. Cash nickade. Då är du i alla fall halvt mänsklig. Reacher kände med fingertoppen på glaset ovanför kulhålen. En lysande grupp om fem och ett sjätte som hade hamnat en hårsmån åt sidan. Bra skjutet, sa han. Jag skulle ha tur om jag lyckats med det här på halva avståndet idag. Jag också, sa Reacher. Tiden går fort. Menar du att du kunde ha gjort det på den gamla goda tiden? Reacher svarar inte. Sanningen var den att han hade vunnit marinkårens tusenmeters öppna skyttetävling exakt tio år efter det att Cash hade hamnat på tredje plats. Han hade placerat alla sina skott precis mitt i måltavlan i ett ojämnt hål som man kunde sticka in tummen i. Han hade förevisat den blänkande pokalen på den ena kontorshyllan efter den andra under tolv månader full av arbete. Det hade varit ett exceptionellt år han hade befunnit sig på topp, fysiskt, psykiskt, på alla sätt. Det året kunde han inte missa, vare sig bokstavligt eller metaforiskt. Men han hade inte försvarat sin titel året därpå, trots att militärpolishierarkin velat att han skulle göra det. Senare, när han såg tillbaka, förstod han hur det beslutet hade betytt två saker. Början på hans långdragna skilsmässa från armén och början på rastlösheten. Början på att alltid dra vidare och aldrig se tillbaka. Början på att aldrig vilja göra samma sak två gånger. Tusen meter är en lång sträcka, sa Gunny Cash. Sanningen är den att sedan jag lämnade kåren har jag inte stött på en enda människa som ens kunde träffa måltavlan. Jag skulle nog kunna snudda vid kanten, sa Richard. Cash lyfte upp den inramade måltavlan från disken och vände sig om och hängde tillbaka den på kroken. Med högra tummen rättade han till den så att den hängde rakt. Jag har ingen tusenmetersbana här, sa han. Det skulle vara slöseri med ammunition och det skulle bara få kunderna att känna sig misslyckade. Men jag har en trevlig 300 meters som ingen använder just nu. Du skulle kunna prova den. Någon som kan snudda vid en måltavla på tusen borde klara sig rätt bra på 300. Reacher sa ingenting. Tror du inte? sa Cash. Jo, det gör jag väl, sa Reacher. Cash drog ut en låda och plockade upp en ny pappersmåltavla. Vad heter du? Bobby Richardson, sa Reacher. Robert Clinton Richardson, 141 slag som tog honom minst till första bas i 134 matcher 1959. Men Yankees hamnade ändå bara på tredje plats. Cash drog upp en kulspetspenna ur bröstfickan på fortan och skrev R. Richardson, 300 meter och datum och klockslag på måltavlan. Du arkiverar alltså, sa Richard. Varna, sa Cash. Sedan ritade han ett kryss i den innersta cirkeln som var en dryg centimeter hög och på grund av hans lutande handstil ungefär en centimeter bred. Han lämnade pappret med måltavlan på disken och gick in i rummet med kylskåpssurret. Kom tillbaka ut en stund senare bärande på ett gevär. Det var en Remington M24 med ett Leopold Ultra kikasikte och bipod där fram ett standardvapen för marinkårens prickskyttar. Det såg välanvänt ut, men var i utmärkt skick. Cash lade på tvären över disken, plockade av magasinet och visade Reacher att det var tomt. Drog tillbaka slutstycket och visade Reacher att patronläget var tomt. Reflex, rutin, försiktighet och professionell artighet. Mitt, sa han. Skott ställd för exakt 300 meter, av mig personligen. Det duger bra, sa Reacher. Vilket det gjorde. En före detta marinkårssoldat som hade varit den tredje bäste skytten i världen 1978 var pålitlig när det gällde sådant. Ett skott, sa Cash. Han tog upp en enda patron i fickan, höll upp den. Det var en 300 Winchester-patron. Matchgrade. Han ställde den upprätt på krysset på pappersmåltavlan. Den dolde det fullständigt. Sedan log han. Richard låg tillbaka. Han förstod utmaningen. Han förstod den perfekt. Träffa krysset och jag pratar med dig om James Barr. Det är åtminstone inte fråga om närstrid man mot man, tänkte Richard. Då går vi, sa han. Ute var det vindstilla och varken hett eller kyligt. Perfekt väder för att skjuta. Inga darningar, ingen risk för termik eller luftströmmar eller skimmer. Ingen vind. Cash bar geväret och måltavlan och Reacher hade patronen i ena handen. De satte sig i Cashs Humvee och Cash startade den slamrande dieselmotorn. Gillar du den här? frågade Reacher i oväsendet. Egentligen inte, sa Cash. Jag skulle hellre köra en sedan. Men det är en fråga om image. Kunderna gillar den. Landskapet bestod av låga gräsövervuxna kullar och vresvuxna träd. Någon hade plogat upp breda, raka banor med bulldozer. Banorna låg flera hundra meter från varandra och var flera hundra meter långa. Och de löpte parallellt. Varje bana var en skjutbana. Varje skjutbana var isolerad från de övriga av naturliga kullar och avgränsade av höga vallar som bestod av jorden bulldosen hade plogat bort. Hela stället såg ut som en halvfärdig golfbana. Det var växelvis grönskande och kajt och täckt av röda jordfåror. Vitmålade stenar och stenblock utmärkte leder genom det, en del för fordon, andra för fotgängare. Min släkt har ägt den här marken hur länge som helst, sa Cash. Skjutbanan var min idé. Jag trodde att jag kunde bli som ett golf eller tennisproffs. Du vet vad de brukar göra? De har tävlat, de drar sig tillbaka, de börjar undervisa. Fungerar det? Där? frågade Reacher. Egentligen inte, sa Cash. Folk kommer hit för att skjuta, men att få någon att medge att han strängt taget inte vet hur man gör är som att dra ut tänder. Reacher såg tre pickupper parkerade vid olika skjutbanor. Killarna som väntat vid åtta tiden hade hunnit en bra bit med morgonens övningar. De låg alla utsträckta på kokosmattor. Sköt, gjorde paus, siktade och sköt igen. Det är bara ett jobb sa Cash som svar på en fråga Reacher inte hade ställt. Sedan svängde han av fordonsleden och körde 300 meter längs en ledig skjutbana. Han steg ur och fäste pappret med måltavlan på en ram och satte sig i bilen igen och gjorde en usväng och körde tillbaka. Han parkerade den prydligt och stängde av motorn. Lycka till, sa han. Richard satt stilla ett ögonblick. Han var nervösare än han borde ha varit. Han andades in och höll andan och kände ilningen av koffein i ådrorna. Bara en liten mikroskopisk darrning. Fyra snabba koppar stark kaffe var ingen idealisk förberedelse för långdistansskytte med perfekt precision. Men det var bara 300 meter. 300 meter med ett bra gevär. Ingen hetta, ingen kyla, vindstilla. Ungefär samma sak som att pressa mynningen mot måltavlans mitt och krama avtryckaren. Han kunde göra det med slutna ögon. Det fanns inget grundläggande problem med skjutskickligheten. Problemet var insatsen. Han ville åt marionettspelaren mer än han ville ha marinkårens pokal, för alla de där åren sedan. Mycket mer. Han visste inte varför. Men det var problemet. Han andades ut. Det var bara 300 meter. Inte sex, inte åtta, inte tusen. Smål sak. Han gled ur hamnen och tog geväret som låg i baksätet. Bar det över den jordiga marken till kokosmattan Ställde försiktigt ner det med bipoden en meter från mattkanten. Böjde sig ner och laddade det. Ställde sig rakt bakom det och hukade sig. Knäböjde. La sig ner raklång. Han la kolven till rätta mot axeln. Rörde halsen åt vänster och åt höger. Mjukade upp den. Han såg sig omkring. Det kändes som om han var ensam mitt ute i ingenstans. Han sänkte huvudet, slöt vänstra ögat och la högra mot kikasiktet. La vänstra handen över pipan och tryckte den nedåt och drog den bakåt. Nu vilade geväret som på en tripod. På bipoden och mot hans axel. Stadigt. Han särade på benen och vände fötterna utåt så att de vilade platt mot mattan. Drog upp vänster benet en aning och tog spjärn med skosulan mot mattans fibrer, så att benets vikt förankrade hans ställning. Han slappnade av och bara låg där, utsträckt. Han visste att han säkert såg ut som en kille som blivit skjuten istället för en kille som förberedde sig på att skjuta. Han tittade igenom kikarsiktet, såg den ultratydliga bild som enastående optik förmedlade. Han tog sig till målet. Det såg ut att befinna sig så nära att man kunde röra vid det. Han la hårkorset där kryssets båda sträck möttes. Kramade igenom förtrycket, slappnade av, andades ut. Han kände sitt hjärtas slag det kändes som om hjärtat satt löst i bröstet. Kofinet sköljde i ådrorna. Hårkorset dansade över krysset. Det hoppade och ryckte. Till höger och till vänster, uppåt och nedåt. I en liten slumpmässig cirkel. Han slöt högra ögat. Tvingade hjärtat att sluta bulta. Andades ut och höll lungorna tomma. En sekund. Två. Han drog all energi nedåt till magen, lät axlarna slappna av, lät musklerna slappna av, lät kroppen sjunka till rätta. Han öppnade ögat igen och såg att hålkorset var stilla. Han stirrade på målet, kände det, åtrådde det. Han kramade avtryckaren. Geväret studsade till och mullrade och mynningsflamman ydde upp ett dammoln ur kokosmattan som skymde sikten för honom. Han höjde huvudet och hostade en gång och la ögat mot kikasiktet igen. Mitt i prick! Krysset var borta. Ett prydligt hål var borrat rakt genom dess mitt, så att det enda som återstod var fyra små prickar från en kulspetspenna. Den allra översta och den allra nedersta delen av varje streck. Han hostade igen och drog sig bakåt och reste sig upp. Cash lade sig ner bakom geväret och kollade resultatet genom kikasiktet. Bra skjutet, sa han. Bra gevär, sa Reacher. Cash drog tillbaka slutstycket och den tomma patronhylsan föll ut på mattan. Han ställde sig på knä och plockade upp den och stoppade den i fickan. Sedan reste han sig upp och bar tillbaka i väret mot Hanvin. Nå, kvalificerar jag mig? ropade Reacher efter honom. Till vad då? Att få prata med dig? Kanske vände sig om. Trodde du att det här var ett test? Det hoppas jag verkligen att det var. Du kanske inte vill höra vad jag har att säga? Vi får väl se, sa Reacher. Cash nickade. Vi kan prata på kontoret. De gick längs skjutbanan för att Cash skulle hämta måltavlan. Sedan vände de om och körde tillbaka till skulen. De körde förbi up killarna De sköt fortfarande oavbrutet. Cash parkerade och de gick in i skjulet och Cash arkiverade Richards måltavla i en låda under R för Reachesen. Sedan lät han fingrarna utföra en liten dans framåt till B för bar och plockade upp en tjock papper. Prickskytten, Elfte, cd-n. Försöker du bevisa att din gamle kompis inte gjorde det? frågade han. Han var inte min kompis, sa Richard. Jag bara kände honom en gång i tiden. Och? Jag minns honom inte som en så skicklig skytt. På tv-nyheterna sa de att avståndet var ganska kort, med rörliga mål och avdriftsvinklar. På tv sa de att bevismaterialet är mycket bra. Det är det, sa Richard. Jag har sett det. Kolla det här, sa Cash. Han la ut måltavlorna längs hela disken, som om han delade ut kort från en kortlek. Sen la han dem kant mot kant och rättade till dem för att få plats med fler. Sedan började han på en andra rad precis under den första. Till slut var 32 pappersark uppradade. Två långa rader med upprepade koncentriska cirklar. Samtliga med anteckningen J-bar, 300 meter och klockslag och datum som sträckte sig tre år bakåt i tiden. Titta på dem och gråt. Sa Cash. Varenda måltavla visade prov på en expertskytt. Reacher stirrade på dem, den ena efter den andra. På varenda en var den innersta cirkeln full av prydliga, jämna hål. Täta träffbilder, stora och uppenbara. 32 måltavlor, 10 skott i varje, 320 skott, samtliga fullträffar. Är det här allt han gjorde? frågade Richard. Cash nickade. Som du själv sa. Jag arkiverar. Vilket gevär? Hans egen supermatch. Suveränt gevär. Har snuten ringt dig? En karl som hette Emerson. Han var rätt hygglig, med tanke på att jag måste hålla ryggen fri eftersom Barr tränade här. Jag vill inte att mitt professionella anseende ska bli förstört jag har lagt ner mycket arbete på skjutbanan och den skulle kunna få dåligt rykte. Reacher svepte med blicken över måltavlorna en gång till. Mindes hur han sagt till Helen Rodin, de glömmer inte. Hans kompis Charlie då? Frågade han. Charlie var hopplös i jämförelse. Cash samlade ihop Bars måltavlor i en prydlig hög och lade tillbaka dem i deras fack i b -lådan. Sedan drog han ut en annan låda och bläddrade fram S och tog upp en annan bund papper. Charlie Smith, sa han. Han var också gammal militär, av utseendet att döma. Men där var onkel Sams investering inte särskilt långsiktig. Han gjorde om samma sak en gång till. Lägg ut Charlies måltavlor i två rader, 32 stycken. Var de alltid här tillsammans? frågade Reacher. Som ler och långhalm? sa Cash. Olika skjutbanor? Olika planeter? sa Cash. Reacher nickade. Vad gällde antalet poäng var Charlies måltavlor mycket sämre än James Bars. Mycket sämre. De visade prov på en mycket dålig skytt. En hade bara fyra träffar. Samtliga utanför den yttersta cirkeln, en i varje hörn av det fyrkantiga papper på vilket måltavlan var tryckt. På alla 32 måltavlorna hade han bara åtta träffar inuti den innersta cirkeln. En av dem var en fullträff i mitten. Rentur tur förmodligen. Eller vind eller avdrift eller slumpartad termik. På sju stycken hade han kommit mycket nära att snudda vid den svarta mittpunkten. Men förutom det hade Charlie skjutit hejvilt. De flesta av hans skott måste ha missat fullständigt. Procentuellt sett återfanns de flesta träffarna i det vita fältet mellan de båda yttersta cirklarna. Låga, låga poängtal. Men träffarna var inte helt slumpartade. Det fanns en slags bizarr konsekvens. Han siktade, men han missade. Kanske någon slags svår astigmatism i ögonen. Varför för slags kille var han? Frågade Reacher. Charlie, sa Cash. Charlie var ett oskrivet blad. Kunde inte läsa av honom alls. Om han hade varit en bättre skytt skulle han nästan ha skrämt mig. Liten kille, eller hur? Pytteliten, konstigt hår. Pratar de mycket med dig? Egentligen inte. De var bara två killar från Indiana som tände på att skjuta med gevär. Det kommer många sådana typer hit. Såg du dem skjuta? Cash skakade på huvudet. Jag har lärt mig att aldrig titta på när någon skjuter. Folk tar det som kritik. De får komma och titta på när jag skjuter. Men det är det aldrig någon som gör. Bar köpte sin ammunition här, eller hur? Lake City, dyr. Hans gevär var inte billigt heller. Han var värd det. Vad använde Charlie för vapen? Samma modell, som ett par. I hans fall var det rena skämtet. Som en tjockis som köper en tävlingscykel av karbonfiber. Finns det separata skjutbanor för handeldvapen här? En inomhus. Folk använder den om det regnar. Annars låter jag dem skjuta vad de vill utomhus. Jag har inte mycket till övers för handelvapen. Det är inte en konst att skjuta med dem. Reacher nickade och Cash svepte ihop Charlies måltavlor i en hög. Noga med att behålla dem i den riktiga datumordningen. Sedan jämnade han till högen och lade tillbaka dem i S-lådan. Smith är ett vanligt namn, sa Reacher. Jag tror faktiskt att det är det vanligaste namnet i Amerika. Det var äkta, sa Cash. Alla som vill bli medlemmar måste visa körkort. Var kom han ifrån från början? Dialekten? Någonstans norrifrån, tror jag. Får jag ta med mig en av James Bars måltavlor? Vad fan då för? Som souvenir, sa Richard. Cash sa ingenting. Den kommer inte att hamna någonstans, sa Richard. Jag tänker inte sälja den på internet. Cash sa ingenting. Bar kommer inte tillbaka, sa Richard. Det är ett som är jävligt säkert. Och om du verkligen är mån om ditt rykte, borde du hur som helst kasta bort allihop. Cash ryckte på axlarna och vände sig om mot arkivlådan. Den senaste, sa Richard, skulle vara bäst. Cash bläddrade genom högen och drog upp ett ark. Räckte det till Reacher över disken? Reacher tog emot det och vek omsorgsfullt ihop det och stoppade i skjortfickan. Lycka till med din kompis, sa Cash. Han är inte min kompis, sa Reacher. Men tack för hjälpen. Varsågod, sa Cash. För jag vet vem du är. Jag kände igen dig när du la dig bakom geväret. Jag glömmer aldrig i vilken ställning folk ligger bakom ett gevär. Du vann marinkårens öppna skyttetävling tio år efter det att jag var med. Jag satt bland åskådarna. Du heter Richard. Richard nickade. Artigt av dig, sa Cash. Att inte nämna det när jag berättade att jag kom i tre. Du hade hårdare konkurrens, sa Richard. Tio år senare var det bara ett gäng klantarslen. Han stannade vid den sista bensinmacken i Kentucky och fyllde Janis tank. Sedan ringde han Helen Rodin från en telefonautomat. Är snuten fortfarande där? Frågade han. Två stycken, sa hon. En i entrén, en utanför min dörr. Har Franklin sett igång nu? Han började tidigt i morse. Några framsteg? Inga alls. Det är fem mycket vanliga människor. Var ligger Franklins kontor? Hon gav honom en adress. Richard tittade på klockan. Vi ses där vid tiden. Hur var det i Kentucky? Förvirrande, sa han. Han körde tillbaka över Ohiofloden längs samma bockbro. Cheryl Crow berättade återigen för honom att varje dag är en vindlande väg. Han höjde volymen och svängde till vänster och satte kurs västerut. På Ann Janneys kartor fanns ett motorvägsmot 6,5 mil längre fram. Han kunde svänga norrut där och ett par timmar senare köra förbi hela stan 12 meter upp i luften. Det verkade vara en bättre idé än att försöka med gatorna nere på marken. Han räknade med att Emerson började bli mycket frustrerad och skulle bli fullkomligt rasande någon gång under dagen. Det skulle Reacher ha blivit. Reacher hade varit Emerson i 13 år och i en sån här situation skulle han ha gormat order. Täck gatorna med patrullerande poliser, försök med vad som helst. Han hittade motorvägsmotet och körde ut på motorvägen som löpte norrut. Han stängde av när den började om från början igen och satt sig till rätta och körde i lagom fart. Mustangen kändes rätt bra vid 110 kilometer i timmen. Den mullrade på. Massor med hästkrafter, ingen finess alls. Breacher tänkte att om man kunde sätta hela bilens maskineri i någon bucklig gammal sedan så skulle det bli en bil i hans stil. Ben Antonio hade arbetat i sitt kriminaltekniska labb sedan klockan sju på morgonen. Han hade letat fingeravtryck på mobiltelefonen som han hittat bortkastad under motorvägen, men inte fått fram något som var värt ett dugg. Sedan hade han kopierat samtalslistan. Det sista numret som knappats in gick till Helen Rodens mobil. Det näst sista gick till Emmasons mobil. Sedan kom en lång rad samtal till flera olika mobiltelefoner som var registrerade hos Specialized Services of Indiana. Kanske var det Reacher som hade ringt om samtalen också? Eller kanske inte? Omöjligt att veta. Bell Antonio skrev en rapport om alltsammans. Men han visste att Emerson inte skulle göra någonting åt den. Det enda han skulle kunna göra var att ringa och pressa Helen Rodin. Och det var otänkbart att Emerson skulle ringa och trakassera en försvarsadvokat om ett samtal med ett vittne. Misstänkt eller ej. Det skulle vara rena löserit med tid så han gick vidare till banden från parkeringshuset. Han hade fyra dygns inspelningar, 96 timmar och nästan 3000 olika tillfällen då fordon körde in eller ut ur parkeringshuset. Hans personal hade protokollfört samtliga. Bara tre av dem var Cadillacer. Indiana skilde sig inte från de flesta andra delstater i mellanvästern. Folk köpte främst pickapper. Därefter kom stadsjipar, därefter kupéer, därefter bilar med sufflett. Vanliga sedaner hade en liten marknadsandel och de flesta av dem var Toyotor eller Hondor eller mellanstora amerikanska bilar. Stora lyxbilar var mycket sällsynta, i synnerhet exklusiva märken. Den första Cadillacen på ett av banden var en benvit Eldorado. Tvådörras kupé... Flera år gammal. Den hade parkerat före tio på onsdagens morgon och stått i parkeringshuset i fem timmar. Den andra Cadillacen på band var en ny STS. Kanske röd eller grå. Möjligen ljusblå. Svårt att säga när man bara hade en suddig svartvit film. Hur som helst, den hade parkerat strax efter lunch på torsdagen och stått kvar i två timmar. Den tredje Cadillacen var en svart DeVille. Den är fastnat på band när den körde in i parkeringshuset strax efter klockan sex på fredagsmorgonen. Den svarta fredagen, som Bellantino kallade dagen. Klockan sex på morgonen var parkeringshuset i princip helt tomt. På bandet svepte DeVillen fort och självsäkert upp för rampen. Den körde därifrån igen efter bara fyra minuter tillräckligt länge för att ställa dit konen. Föraren syntes inte särskilt bra på någon deras sekvensen, bara en grå fläck innanför vindrutan. Kanske var det bara, kanske inte. Valentino skrev en rapport till Emerson. Han lade på minnet att gå igenom allt sammans en gång till för att klargöra om fyra minuter var den kortaste vistelsen i parkeringshuset. Han misstänkte att det var det, med god marginal. Sedan ögnar han igenom den kriminaltekniska undersökningen av Alexandra Dupris lägenhet. Han hade givit en kriminaltekniker som var yngre i tjänsten i uppdrag att genomföra den, eftersom den inte var brottsplatsen. Det fanns inget av intresse där. Inget alls. Med undantag av fingeravtryck. Det kryllade av fingeravtryck i lägenheten, som det gör i alla lägenheter, den flesta var flickans. Men det fanns fyra andra uppsättningar. Tre av dem var oidentifierbara. Den fjärde uppsättningen fingeravtryck tillhörde James Barr. James Barr hade varit i Alexander Dupris lägenhet. I vardagsrummet, i köket, i badrummet. Inget tvivel om saken. Tydliga fingeravtryck. Perfekt överensstämmelse. Otvetydigt. Ben Antonio skrev en rapport till Emerson. Sedan läste han en rapport som just kommit från obducenten. Alexandra Dupree hade blivit dödad av ett enda massivt slag mot högra tinningen som utdelats av en vänsterhänt angripare. Hon hade ramlat ihop på en yta där det funnits grus och organiskt material som gräs och jord. Men hon hade hittat sin gränd med gatubeläggning av kalksten Därför hade hennes kropp flyttats allra minst en kort sträcka mellan döden och tidpunkten då hon hittades. Annan fysiologisk bevisning bekräftade det. Bell Antonio plockade fram ett PM-papper och riktade två frågor till Emerson. Är Reacher vänsterhänt? Hade han tillgång till ett fordon? Sessen ägnade morgontimmarna åt att besluta sig för vad som skulle göras med Raskin. Raskin hade misslyckats tre gånger. Först med att skugga Reacher, sedan genom att bli angripen bakifrån och slutligen genom att låta sin mobiltelefon bli stulen. Sessen tyckte inte om misslyckanden. Inte alls. Till en början övervägde han att bara dra tillbaka Raskin från gatorna och inskränka hans tjänstgöring till videorummet på husets bottenvåning. Men varför skulle han låta en misslyckad person ansvara för säkerheten? Sedan ringde Linsky. De hade sökt i 14 timmar i sträck utan att hitta minsta spår av soldaten. Vi borde ta i tur med advokaten nu, sa Linsky. Utan henne kan trots allt inget hända. Hon är huvudpersonen. Det är hon som vidtar åtgärderna här. Då blir insatserna större, sa Sessen. De är redan ganska stora. Soldaten kanske har försvunnit för gott. Kanske det, sa Linsky. Men det som betyder något är vad han lämnade efter sig. I advokatens huvud. Jag ska tänka på saken, sa Sessen. Jag ringer dig. Ska vi fortsätta leta? Trött? Linsky var utmattad och hade fasansfullt ont i ryggen. Nej, ljög han. Jag är inte trött. Fortsätt att leta då, sa Sessen. Men skicka tillbaka Raskin till mig. Reacher saktade ner till 80 där motorvägen först steg på sina pelare. Han höll sig i mittfilen och lät avfartsvägen som löpte förbi bakom biblioteket passera till höger. Han fortsatte norrut i ytterligare tre kilometer och svängde av motorvägen i motet där den fyrfiliga vägen med bilhandlarna och bildelsaffären löpte in. Han körde österut längs vägen och svängde sedan norrut igen, in på Jeb Olivers landsväg. Efter någon minut befann han sig långt ute på den tysta landsbygden. Konstbevattningsspridare roterade långsamt och solen gav upphov till regnbågar bland dropparna. Landsbygden, där hemligheterna ruvar. Han stannade med kopplingen ur vid Alvers brevlåda. Det fanns inte en chans att köra Mustangen längs uppfarten. Vallen mellan hjulspåren skulle ha slitit delarna från underredet. Fjädringen, avgassystemet, kardanaxeln, differentialväxeln, och vad som nu mer där. Anne Jenny skulle inte ha blivit glad, inte det minsta. Så han gled ur och lämnade bilen där den stod, låg och nedsjunken och blänkande blå i solen. Han gick längs uppfarten, kände varenda sten och småsten genom de tunna sulorna. Jeb Olivers röda Dodge hade inte rörts i fläcken. Den stod där, täckt av ett tunt lager brunt damm och strimmig efter torkad dag. Det var tyst i den gamla stugan. Ladan var stängd och låst. Reacher struntade i ytterdörren. Han gick runt huset till verandan på baksidan. Jebs mor satt där i sin gungsoffa. Hon var likadant klädd, men den här gången hade hon ingen flaska. Stirrade bara med manisk blick, med ögon stora som tefat. Hon hade ena foten uppdragen under sig och gungade gungsoffan med den andra, ungefär dubbelt så fort som förra gången. Hej, sa hon. Har inte Jeb kommit tillbaka? sa Richard. Hon bara skakade på huvudet. Richard hörde alla de ljud han hört tidigare. Smattret från konstbevattningen, gnisslet från gungsoffan, knarret från brädan i varandra golvet. Har du något skjutvapen? frågade han. Jag gillar inte vapen, sa hon. Har du någon telefon? frågade han. Urkopplad, sa hon. Jag fyller dem pengar. Men jag behöver den inte. vill låter mig använda sin mobil om det behövs. Bra, sa Richard. På vilket jävla sätt är det bra? Jeb är inte här. Det är precis därför det är bra. Jag tänker bryta mig in i din lada och vill inte att du ringer snuten när jag gör det, eller skjuter mig. Det är Jebs lada, du får inte gå in dit. Jag förstår inte hur du ska kunna hindra mig. Han vände ryggen åt henne och fortsatte längs uppfarten. Den svängde en aning och löpte raka vägen fram till ladans dubbeldörrar. Dörrarna, liksom själva ladan, bestod av gamla plankor som omväxlande torkat och ruttnat under hundra somrar och hundra vintrar. Reacher tryckte knogarna mot dem och kände bara torr ihålighet. Låset var splitternytt. Det var ett uformat format cykellås, som de stadsbuden använde. Ena stapeln i ut löpte genom två svarta stålklinkor som var fästa i plankdörren med stora bultar. Reacher rörde vid låset, skakade på det. Massivt stål, uppvärmt av solen. Det var en ganska kraftig anordning. gick inte att skära av, gick inte att slå sönder. Men ett lås är bara så starkt som dörren det sitter fäst i. Reacher grep tag i den raka delen av låset, huvudets botten, och drog försiktigt i det. Och sedan hårdare. Dörrarna svängde ut mot honom en liten bit och stannade sedan. Han lade handflatan mot trät och tryckte tillbaka dem höll hon stängda med rak vänsterarm och ryckte i låset med högra handen. Bultarna gav efter något, men inte mycket. Reacher trodde att Jeb måste ha satt dit underläggsbrickor på baksidan. Under muttrarna. Kanske stora, breda saker. De spred påfrestningen. Han tänkte, okej, okay, större påfrestning. Han höll i den raka delen av låset med båda händerna och lutade sig bakåt som en vattenskidåkare. Drog hårt och satte med en smäll klacken mot träet precis under klinkorna. Benen var längre än armarna, så han fick böja sig och sparken var inte särskilt hård. Men hård nog. Det gamla träet sprack och något gav efter en centimeter. Han gjorde ett nytt försök. Något gav efter lite mer. Sedan sprack en planka i vänstra dörren fullständigt och två bultar drogs ur. Reacher la vänstra handflatan mot dörren och körde in högra handens fingrar genom hålet och krökte dem om kanten i ett backhandgrepp. Han drog efter andan och räknade till tre och ryckte till. Hårt och plötsligt. Den sista bulten föll ur och hela låsanordningen slog i marken och dörrarna for upp. Richard tog ett steg bakåt och slog upp dörrarna så att de kom att ligga jämsides med väggarna och släppte in solljuset. Han förmodade att han väntat sig att få se ett amfetaminlabb, kanske med arbetsbänkar och glasbägare och vågar och propanbrännare och högar av nya små plastpåsar att förpacka produkten i. Eller i annat fall ett stort lager, klart för vidare distribution men han såg inget av allt det. Starkt ljus strömmade in genom långa vertikala springor mellan skeva plankor. Ladan var ungefär 70 kvadratmeter stor. Den hade jordgolv, sopat och stampat. Den var fullständigt tom med undantag av en välanvänd pickup som stod parkerad precis mitt i utrymmet. Den lilla lastbilen var en skeva Silverado, flera år gammal. Den var ljusbrun som bränd lera. Den var ett arbetsfordon. Den var byggd enligt enklast möjliga specifikation. Grundmodell. Vinylsäten, stålfälgar, odramatiska däck. Flaket var rent men repigt och buckligt. Pickuppen hade inga nummerplåtar. Dörrarna var låsta och ingen nyckel syntes till någonstans. Vad är det där? Reacher vände sig om och fick se Jeb Olivers mor stå där. Hon höll hårt i dörrens sidokarm, som om hon ogärna vill gå över tröskeln. Det är en pickup, sa Reacher. Det ser jag väl. Är det Jebs? Jag hade sett den förut. Vad körde han innan han körde den där stora röda saken? Inte den här. Reacher gick närmare pick-upen och tittade in genom rutan på förarsidan. Manuell växel, smuts och flott. Jag hade gått väldigt många mil, men inget skräp. Pickupen hade varit någons trogna tjänare. Brukad men inte missbrukad. Jag hade sett den förut, sa kvinnan igen. Den såg ut att ha stått här väldigt länge. Den hade sjunkit ner på mjuka däck. Den luktade inte olja eller bensin. Den var kall, orörlig, höljd av ett tunt lager damm. Richard sjönk ner på knä och tittade på underredet. Inget att se, bara ett chassi med ett tjockt lager gammal smuts och fullt av märken efter stenskott och grus. Hur länge har den stått här? frågade han ner från golvet. Jag vet inte. När satte han låset på dörren? För ungefär två månader sedan. Reacher reste sig upp igen. Vad trodde du att du skulle hitta? frågade kvinnan honom. Reacher vände sig mot henne och mötte hennes blick. Pupillerna var enorma. Mer av det du åt till frukost, sa han. Hon log. Trodde du att Jeb lagade till det här inne? Gjorde han inte det? Hans styvfar kom hit med det. Är du gift? Inte nu längre? Men han kommer med ändå. Jeb var hög i måndagskväll, sa Reacher. Kvinnan log igen. En mor kan dela med sin son, eller hur? Vad ska man annars med en mor till? Reacher vände sig bort och tittade på pick-upen en sista gång. Varför har han en gammal pick-up inlåst här? Och den nya stående ute i väder och vind? Ingen aning, sa kvinnan. Jeb gör alltid saker och ting på sitt eget vis. Richard drog sig baklänges ut ur ladan. Han stängde gående de stora dörrarna, föste dem på plats en i taget. Sedan pressade han med nedre delen av handflatan tillbaka bultarna i deras splittrade hål. Låsets tyngd drog ut dem halva vägen igen. Han ordnade allt samman så prydligt han kunde och lät det sedan vara och gick därifrån. Kommer Jeb någonsin tillbaka? ropade kvinnan efter honom. Richard svarade inte. Mustangen stod vänd norrut, så Richard körde norrut. Han skruvade upp volymen på seriespelaren och körde en och en halv mil längs en spikrak väg mot en horisont som aldrig dök upp. Raskin grävde sin egen grav med en baklastare med larvband. Det var samma maskin med vilken Sessens ägor grävts flacka. Den hade en halvmeter bred grävskopa med fyra ståltänder på. Skopan tog makligt och långsamt bitar ur den mjuka jorden och lade dem åt sidan. Motorn röt och gick ner i varvantal. Röt och gick ner i varvantal. Och dieselavgaserna pulserade ut i stora mål mot Indianahimlen. Raskin hade fötts under Sovjettiden och han hade sett en hel del. Afghanistan, Tjetjenien, otänkbara omvälvningar i Moskva. En kille i hans situation skulle ha kunnat vara död många gånger om. och Detta faktum i kombination med hans naturliga ryska fatalism gjorde honom fullständigt likgiltig inför sitt öde. Okase, hade sesen sagt. En order från en absolut auktoritet. Nigevo, hade Raskin svarat. Det spelar ingen roll. Så han grävde med baklastaren. Han valde en plats som inte syntes från stenbrottet, bakom huset. Han grävde en prydlig grop, en halv meter bred, en meter och åttio centimeter lång, en meter och åttio centimeter djup. Han lade den uppgrävda jorden till höger, österut, som en barriär mellan sig själv och hemlandet. När han var klar backade han undan maskinen från hålet och stängde av den, klättrade ner från förarhytten och väntade. Det gick inte att fly, ingen mening med att försöka. Om man gjorde det skulle de hitta honom och då skulle han inte behöva någon grav. De skulle använda sopsäckar, fem-sex stycken. De skulle försluta de kalla, svarta plattsäckarna där hans olika kroppsdelar låg med ståltråd. De skulle lägga tegelstenar i säckarna och kasta dem i floden. Han hade sett det förut. Långt bort kom Sessen ut ur sitt hus. En kort, bred man, urgammal, kutryggig. Gick i maklig takt, utstrålade makt och energi. Han tog sig fram över den ojämna marken, kastade en blick nedåt, kastade en blick framåt, 50 meter, 100. Han stannade en bit från Raskin, kör ner sin förstörda hand i fickan och fick upp en liten revolver med tummen och stumpen som återstod av pekfingret instuckna i varbygen. Han räckte fram den och Raskin tog emot den. Och Kasse, sades Nitjivo, svarade Raskin korthugget med älskvärt urskullrande tonfall. Som de Rien på franska, som de Nada på spanska, som prego på italienska. Varsågod, jag står till ert förfogande. Tack, sa Sessen. Raskin ställde sig vid gropens kortände, fällde ut revolvens cylinder och såg den enda patronen fällde tillbaka linden och vred på den tills patronen befann sig uppe vid loppet. Sedan spände han hanen och stack pipan i munnen. Han vände sig om, så att han stod vänd mot sessen och hade ryggen mot gropen. Han hasade bakåt tills klackarna befann sig vid hålets rand. Han stod stilla och käpprak och samlad som en olympisk dykare som förberedde sig för ett svårt pikhopp bakåt från en högt belägen trampolin. Han slöt ögonen. Han kramade avtryckaren. Svarta kråkor inom en radie av två kilometer steg kraxande till väders. Blod och hjärnsubstans och ben beskrev en perfekt båge i solljuset. Raskins kropp föll bakåt och landade utsträckt och raklång på botten av gropen. Kråkorna landade igen och det svaga ljudet av fjärran stenkrossningsmaskiner rullade tillbaka in och lät som tystnad. Sedan klättrade Cessen upp i baklastarens förarhytt och startade motorn. Spakarna hade knoppar stora som biljardbollar, så de var lätta att styra med handflatan. Reacher stannade två och en halv mil norr om stan och parkerade Mustangen på en stor V-formad mötesplats i form av en grusplan som låg i hörnet mellan två enorma fyrkantiga fält med cirkelrunda åkrar. Det fanns åkrar överallt. Norrut, söderut, österut och västerut. Den ena efter den andra i ändlösa rader. Varenda en med egen konstbevattningsinstallation. Varenda spridare roterade i samma långsamma tålmodiga takt. Han stängde av motorn och gled ur bilen. Stod på marken och sträckte på sig och jäspade. Det var disigt av ånga från konstbevattningen i luften. På nära håll såg konstbevattningsapparaterna ut som massiva industrimaskiner. Som utomjordiska rymdskepp som just landat. Det fanns ett centralt, vertikalt vattenrör mitt ute på varje fält, som en hög skorsten i metall. Spridaren stack ut från den horisontellt och vattnet strömmade ur ett hundratal munstycken längs hela dess längd. I yttre änden hade spridaren en motvikt, ett vertikalt ben som var fastsatt på. Längst ned på benet satt ett hjul med gummidäck. Hjulet var lika stort som hjulet på ett flygplan. Det rullade ändlöst längs ett djupt hjulspår. Reacher observerade och väntade tills hjulet på det närmaste fältet kom som närmast honom. Han gick dit och började gå bredvid det. Höll samma takt. Däcket räckte nästan upp till midjan på honom. Själva spridaren befann sig högt ovanför hans huvud. Han gick med hjulet till höger om sig och följde med det längs dess långa medsolcirkel. Han gick i ett fint dis. Det var kallt. Från spridaren hördes ett ljudligt väsande. Hjulet rullade över små upphöjningar och ner i små gropar. Det var en lång, lång cirkel. Spridaren var ungefär 45 meter lång vilket gjorde det cirkelrunda hjulspåret ungefär 280 meter långt, pi gånger diametern. Ytan var pi gånger radien i kvadrat, vilket därmed gjorde mer än 6350 kvadratmeter, någonstans runt ett och ett halvt tunnland, vilket betyder att åkerfältets bortslösande hörn utgjorde något mer än 2000 kvadratmeter, mer än 30 procent, 500 kvadratmeter i varje hörn. Som ytorna i hörnen på en måltavla. Mustangen stod parkerad i ett sådant hörn och var proportionellt sett ungefär lika stor som ett kulhål. Som ett av Charlies kulhål i hörnen på pappret. Ritchie kom tillbaka till punkten där han startat. Lite blöt, med leriga båtskor, han lämnade konstbevattningsanläggningen och stod stilla på grusplanen, vänd åt väster. Långt borta vid horisonten steg plötsligt en flock kråkor och slog sig sedan ner igen. Reacher satte sig på nytt i bilen och vred om tändningsnyckeln, hittade spännerna vid takfästet och knappen på instrumentbrädan och fällde bak suffletten. Han tittade på klockan. Det var fortfarande två timmar kvar till mötet på Franklins kontor. Så han lutade sig bakåt i sätet och lät solen torka kläderna. Han drog upp den ihopvikta måltavlan i fickan och tittade på den en lång stund. Han luktade på den. Höll upp den mot solen och lät ljuset skina genom de prydliga, runda hålen. Sedan stoppade han tillbaka den i fickan igen. Han stirrade uppåt och såg ingenting förutom himlen. Han slöt ögonen i det starka solskenet och började tänka på ego och motiv och illusion och verklighet och skuld och oskuld och slumpens sanna natur. Kapitel 13 Emerson läste igenom Valentinos rapporter, såg att Reacher hade ringt Helen Rodin det förvånade honom inte. Det var förmodligen bara ett av många samtal. Advokater och bekäftiga typer ansträngdes alltid för att skriva om historien. Ingen större chock precis. Sedan läste han Valentinos båda frågor. Är Reacher vänsterhänt? Har han tillgång till ett fordon? Svar. Förmodligen. Och förmodligen. Vänsterhänta var inte särskilt sällsynta. Rada upp 20 människor och fyra eller fem av dem var vänsterhänta. Och Reacher hade tillgång till ett fordon nu. Det var ett som var jävligt säkert. Han befann sig inte i stan och han hade inte tagit en buss därifrån. Därför hade han ett fordon och hade förmodligen haft det hela tiden. Sedan läste Emerson den sista rapporten. James Barr hade varit i Alexandra DuPris lägenhet. Vad i helvete betyder det? Enligt en Janis vägkartor låg Franklins kontor precis mitt i en härva av gator i stans hjärta. Ingen idealisk destination. Inte alls. Byggnadsarbeten, rusningstrafik, bilköer på gator i markplan. Richard skulle bli tvungen att sätta mycket stor tilltro till Ford Motor Companys tonade glas. Det var ett som var säkert. Han startade motorn och tryckte upp suffletten igen. Sedan svängde han av mötesplatsen och körde söderut. Tolv minuter senare körde han ännu en gång förbi uppfarten till Olivers hus, svängde västerut på stora vägen och sedan söderut igen på den fyrfiliga vägen in mot stan. Emerson plockade upp Valentinos mobiltelefonrapport igen. Richard hade ringt Helen Rodin. De höll på med någonting. De hade saker att diskutera. Förr eller senare skulle han återvända till henne, eller hon skulle söka upp honom. Han lyfte luren, pratade med sitt vakthavande befäl. Ställ en civil bil utanför Helen Rodins advokatbyrå, sa han. Skugga henne om hon lämnar byggnaden. Richard körde förbi motellet. Han satt nedsjunken i sätet och tittade åt sidan. Inga tecken på aktivitet. Ingen uppenbar överraskning. Han körde förbi frisersalongen och därefter vapenaffären. Trafiken sinkade honom när han närmade sig den upphöjda motorvägen. Sedan sinkade den honom ännu mer, till promenadtakt. Hans ansikte befann sig bara någon meter från fotgängarna till höger, någon meter från de stillastående bilarna till vänster. Fyra filer med trafik. Två för trafik på väg in i stan, i dem kröp köerna fram. Två för trafik på väg ut ur stan. I dem stod köerna stilla. Han ville bort från trottoaren. Han satte på sin blinker och tvingade sig ut i nästa fil. Föraren bakom honom blev inte glad. Ta det lugnt, tänkte Richard. Jag lärde mig köra i en M35. En gång i tiden skulle jag bara rullat rakt över dig. I den vänstra filen gick det lite fortare. Richard kröp förbi bilarna till höger, Kastade en blick framåt. Det fanns en polisbil tre bilar längre fram, i högra filen. Grön ljus mycket längre fram, som trafiken i vänstra filen långsamt närmade sig. Trafiken i högra filen närmade sig ännu långsammare. Bilarna nådde i tur och ordning den heldragna linjen och gjorde ett ögonblicks paus och överbryggade sedan gapet. Ingen vill bli stående mitt i korsningen. Nu befann sig Richard två bilar bakom snuten. Han körde så sakta som möjligt. Den irriterade killen bakom honom tutade. Richard kröp sakta framåt. Nu befann han sig en bil bakom snuten. Trafikljuset slog om till orange. Bilen framför Richards körde förbi i rasande fart. Det blev rött. Snuten stannade på den heldragna linjen och Reacher stannade precis bredvid honom. Han stödde armbågen mot instrumentbrädan och vilade huvudet i handen. Spretade med fingrarna och täckte så mycket som möjligt av ansiktet. Stirrade rakt fram. Tittade på trafikljuset, önskade av hela sitt hjärta att det skulle slå om till grönt. Helen Rodin tog hissen två våningar ned och träffade Anne Jenny i NBCs reception. NBC betalade Franklins arvode, så det var inte mer än rätt att Jenny fick vara med på mötet. De åkte ner i garaget tillsammans och satte sig i Helen's Saturn. Körde upp för rampen och ut i solskenet. Helen kastade en blick åt höger och svängde till vänster la inte märke till den grå Impala som svängde ut från trottoarkanten 20 meter bakom henne. Det var rött fruktansvärt länge. Sedan blev det grönt och killen bakom Reacher tutade och snuten vände sig om för att titta. Reacher gasade genom hans synfält utan att se sig om. Han tog sig in i en fil som svängde till vänster och snutbilen svepte förbi till höger om honom. Reacher såg den hamna i en bilkö igen längre fram. Han vill inte sitta där sida vid sida med snuten en gång till. Så han höll sig till filen som svängde till vänster. Kom ut på gatan där Martas speceributik låg. Den var igenslammad av bilköer. Han ändrade ställning och kollade byxfickan. Räknade växelmynten med känsen, Hittade en 25-centare. Debatterade med sig själv. 20 meter, 30, 40. Ja. Han svängde in på den lilla parkeringsplatsen utanför Martas, lät motorn gå på tomgång och gled ur sätet och dansade runt kylaren till telefonautomaten på väggen. Han stoppade sin 25-centare i springan och drog upp Emmisons sönderrivna visitkort. Valde att numret till polisstationen. Vad kan jag stå till tjänst med? Sa receptionisten. Polisen frågade Reacher. Stämmer, sir? Reacher talade fort och med ljus tonfall. Ansträngt och lågmält. Den där killen på efterlysningsaffischen? Den där som ni har delat ut? Ja, sir. Han är här just nu. Var då? I min drive-in-restaurang. Den vid fyrfiliga vägen norr om stan bredvid däckaffären. Han är här nu och sitter vid disken och äter. Är ni säkra på att det är han? Ser precis ut som på bilden. Har han någon bil? Stor, röd pickup, en Dodge. Vad heter ni? Tony Lazeri, sa Reacher. Anthony Michael Lazeri. Slog 273 slag som tog honom till minst första bas i 118 matcher som andra basman 1935. Slutade på andra plats. Reacher tänkte att han snart måste börja röra sig runt basebollplanen. Jankees hade inte haft tillräckligt många andra basmän och inte legat utanför mästerskapsserien tillräckligt många år. Vi är på väg, sir, sa receptionisten. Richard la på och gled tillbaka in i mustangen. Satt stilla tills han hörde de första sirenerna tränga sig fram genom trafiken norrut. Helen Rodin hade kört halvvägs längs Second Street när hon fick se uppståndelse i backspegeln. En grå Impala Sedan krängde ut ur filen tre bilar bakom henne och gjorde en vansinnig usväng mitt i trafiken och körde tillbaka samma väg som den kommit. Jävla arsel, sa hon. Ann Janny vände på sig sätet. Snutbil, sa hon. Det syns på antennerna. Reacher kom ungefär tio minuter för sent till Franklins kontor. Det var en tvåvåningsbyggnad av tegel Bottenvåningen såg ut att ha inrymt någon lättare industri, men var nu övergiven. Rulljalusier av plåt var neddragna över dörrarna och fönstren. Men i fönstren på övervåningen lyste det innanför persiennerna. En trappa på utsidan ledde till ytterdörren på övervåningen. På dörren satt en vit namnplatta av plast, Franklins utredningsbyrå. Det fanns en liten parkeringsplats i gatunivå. Bara ett litet asfalterat område, en bil billängd brett och sex parallellparkerade bilar långt. Helen Brodins gröna Saturn stod där och en blå Honda Civic och en svart Cheva Suburban. som var så lång att den sköt ut tre decimeter över trottoaren. Reacher förmodade att Chevan var Franklins, Hondan var kanske Rosemary Bars. Han körde förbi utan att sakta farten och fortsatte runt kvarteret. Såg ingenting han inte ville se. Så han parkerade Mustangen bredvid hennes Saturn och steg ur och låste den. Sprang upp för trappan och öppnade dörren och gick in utan att knacka. Han kom in i en kort gång med en kokvrå till höger och vad han förmodade var en toalett till vänster. Framför sig hörde han röster i ett stort rum. Han gick in och fick se Franklin bakom ett skrivbord. Helen Rodin och Rosemary Barr inbegripna i ett lågmält samtal där de satt på varsin stol. Och Anne Janny som stod och tittade ut genom fönstret på sin bil. Alla fyra vände sig mot honom när han kom in. Kan du någon medicinsk terminologi? Frågade Helen honom. Som var då till exempel? PA, sa hon. En läkare skrev det. Något slags förkortning. Reacher kastade en blick på henne. Sedan på Rosemary Barr. Låt mig gissa, sa han. Sjukhuset har diagnostiserat James Barr. Förmodligen ett mildt fall. I tidig ålder, sa Rosemary. Vad det än är. Hur kunde du veta det? frågade Helen. Intuition, sa Reacher. Vad är det för något då? Senare, sa Reacher. Nu tar vi det här i tur och ordning. Han vände sig mot Franklin. Berätta vad du vet om offren. Fem vanliga människor, sa Franklin. Inget samband mellan några av dem. Inget samband med någonting. Avgjort inget samband med James Barr. Jag tror att du hade helt rätt. Han sköt dem inte av personliga skäl. Nej, jag hade helt fel, sa Reacher. Saken är den att James Barr inte sköt dem överhuvudtaget. Grigor Linsky gick tillbaka in i den dunkla portgången och knappade in numret på mobilen. Jag gick på känn, sa han. Och gjorde vad då? frågade Sessen. Med de båda snutarna utanför advokatbyrån tänkte jag att soldaten inte skulle ta sig dit och träffa henne. Men de hade uppenbarligen fortfarande något på gång. Så jag tänkte att hon kanske skulle åka till honom. Och det gjorde hon. Jag skuggade henne. De sitter inne på privatdetektivens kontor just nu. Med systern och den där kvinnan från tv-nyheterna. Har du de andra med dig? Vi bevakar hela kvarteret. Österifrån, västerifrån, norrifrån och söderifrån. Stanna kvar, sa Sessen. Jag ringer upp dig. Helen Rodin sa, skulle du vilja förklara det påståendet? Bevisningen är vattentät, sa Franklin. Ann Jenny log, en nyhet. Rosemary Barbara bara stirrade. Ni gav er bror en radio, sa Richie till henne. En buss, så han kunde lyssna på basebollmatcherna. Det berättade han för mig. Gav ni honom någonting annat? Som var då? Kläder till exempel. Ibland, sa hon. Byxor. Ibland, sa hon. Vilken storlek? Storlek, upprepade hon oförstående. Vilken byxstorlek har er bror? 34 i midjan, 34 i benen. Precis, sa Richard. Han är ganska lång. På vilket sätt hjälper det oss? frågade Helen. Vet ni någonting om spel med siffror? frågade Richard henne. Gammeldags illegala spel, statliga lotterier, lotto och annat sånt? Vad är det med dem? Vad är det svåraste med dem? Att vinna, sa Anne Jenny. Richard log. Ur spelarens synvinkel, ja. Men det svåraste för organisatören är att välja ut tal som verkligen är slumpartade. Sann slumpmässighet är mycket svår för människor att åstadkomma. På den gamla goda tiden brukade organisatörerna använda sig av börsnoteringar i dagstidningarna. De kom överens i förväg. Kanske andra sidan med priser på aktier. Kanske andra spalten. De sista två talen i de första sex priserna. Eller de sista sex eller de sex i mitten eller vad som helst. Det kom ganska nära äktaslump. Nu för tiden använder sig de stora lotterierna av invecklade apparater. Men det finns matematiker som kan bevisa att resultaten faktiskt inte är slumpmässiga. För det var människor som byggde apparaterna. På vilket sätt hjälper det oss? sa Helen. Bara en tankekedja, sa Richard. Jag satt hela eftermiddagen i miss Janis bil och solade mig och tänkte på hur svårt det är att uppnå äkta slumpmässighet. Din tankekedja har en mycket svag länk, sa Franklin. James Barr sköt fem människor. Bevisningen är förkrossande. Du har varit snut, sa Richard. Du utsatte dig själv för fara. Övervakningar, tillslag, högrisksituationer, extrem stress. Vad var det första du gjorde efteråt? Franklin kastade en blick på kvinnorna. Gick på toaletten, sa han. Korrekt, sa Reacher. Jag också. Men det gjorde inte James Barr. Enligt Bellantonios rapport från Barrs hem finns det cementan i garaget, i köket, i vardagsrummet, i sovrummet och i källaren. Men inte i badrummet. Så han kom hem, men slog inte en drill förrän han hade bytt om och duschat. Och hur kan han förresten duscha utan att gå in i badrummet? Han kanske stannade på vägen. Han var aldrig där. Han var där, Richard. Tänk på bevisen. Det finns inga bevis för att han var där. Hur du tokig? Det finns bevis för att hans minibuss var där. Och hans skor och hans byxor och hans regnrock. Och hans gevär. Och hans ammunition och hans 25-centare. Men det finns inga bevis för att han var där. Någon låtsades vara han, frågade Anne Jenny. In i minsta detalj, sa Reacher, körde hans bil, bar hans skor och kläder, använde hans gevär. Det där är bara fantasier, sa Franklin. Det förklarar regnrocken, sa Reacher. Ett stort, rymligt plagg som täckte allt utom jeansen. Varför skulle man annars bära regnrock en varm dag när det inte regnade? Vem, frågade Rosemary. Titta, sa Reacher. Han stod stilla och tog sedan ett enda steg framåt. Mina byxor har ben som är 94 centimeter långa. Jag behövde ta 35 steg för att gå genom parkeringshusets tillbyggnad. James Barr hade byxor med ben som är drygt 86 centimeter långa, vilket betyder att han borde ha behövt ta ungefär 38 steg. Men Bellantonio har räknat till 48 steg en mycket kort person, sa Helen. Charlie, sa Rosemary. Det trodde jag också, sa Reacher. Men sen körde jag till Kentucky. Från början för att jag ville få något annat bekräftat. Tanken hade slagit mig att James Barr kanske helt enkelt inte var skicklig nog. Jag tittade på brottsplatsen. Det var svårt att skjuta därifrån. Och för 14 år sedan var han bra, men inte lysande och när jag såg honom på sjukhuset var huden på högra axeln alldeles slät och ska man skjuta så bra som han uppenbarligen gjorde måste man öva. Och den som övar får blåmärken på axeln och till slut en valk. Det hade inte han. Så jag tänkte att någon som börjat som medelmåtta bara kunna ha blivit sämre med tiden. Särskilt om man inte övade mycket. Det är rimligt, eller hur? Kanske hade han nått en punkt där han inte kunde ha gjort det där i fredags, på grund av bristande förmåga helt enkelt. Det var vad jag trodde. Så jag körde till Kentucky för att med säkerhet ta reda på hur mycket sämre han blivit. Och, frågade Helen. Han hade blivit bättre, sa Reacher. Mycket bättre, inte sämre. Titta på den här. Han drog upp pappret med måltavlan i bröstfickan på skjortan och vek upp det. Det här är den senaste av 32 skjutövningar under de senaste tre åren. Och det här är mycket bättre skjutet än han förmådde i armén för 14 år sedan. Vilket är konstigt, inte sant? Han har bara avlossat 320 skott under de senaste tre åren och han är fantastisk medan han däremot avlossade 2000 i veckan på den tiden när han bara var medelmåttig. Vad betyder det här då? Han åkte ner dit med Charlie, varenda gång. Och killen som driver skjutbanan är mästerskytt från marinkåren och lider av analfixerad samlarmani. Han arkiverar alla använda måltavlor, vilket betyder att bara hade åtminstone två vittnen på att han sköt fullträffar varenda gång. Jag skulle vilja ha vittnen, sa Franklin, om jag sköt så bra. Det är inte möjligt att bli bättre genom att inte öva, sa Richard. Jag tror att sanningen är den att han i själva verket blivit riktigt dålig. Och jag tror inte att hans ego klarar av det. Alla skyttar är tävlingsinriktade. Han visste att han var usel nu och stod inte ut med det och ville dölja det. Han ville visa sig på styva linan. Franklin pekade på måltavlan. Ser det inte uselt ut i mina ögon? Det här är en bluff, sa Reacher. Du ska ge den här till Bell Antonio och Bell Antonio ska bevisa det för dig. Vadå bluff? Hur då? Jag slår vad om att den här gjordes med ett handeldvapen. Nio millimeters närskottsavstånd. Om Bellantino mäter hålen är min gissning att han kommer att upptäcka att de är en 18 000 del av en centimeter större än ett 308 hål. Och om man testar pappret kommer han att hitta krutstänk på det. För min gissning är att James Barr tog en promenad längs skjutbanan och gjorde de här hålen på ett par centimeters och inte 300 meters avstånd. Varenda gång. Det är långsökt. Det är enkel metafysik. Var var aldrig så här bra. Och det är rimligt att anta att han måste ha blivit sämre. Om han hade blivit lite sämre skulle han öppet ha erkänt det. Men det gjorde han inte. Så vi kan anta att han har blivit mycket sämre. Så dålig att han var hemskt generad. Kanske så dålig att han inte ens kunde träffa måltavlan överhuvudtaget. Ingen sa något. Det är en teori som bevisar sig själv, sa Reacher. Förfalskade han resultatet på grund av förlägenhet så är det bevis på att han inte kunde skjuta särskilt bra längre. Om han inte kunde skjuta särskilt bra längre var det inte han som sköt i fredags. Du gissar bara, sa Franklin. Reacher nickade. Det var vad jag gjorde. Men inte nu längre. Nu vet jag med säkerhet. Jag sköt ett skott i Kentucky. Killen tvingade mig, som ett slags mandomsprov. Jag hade fullt med koffein i mig. Det ryckte som fan i kroppen. Nu vet jag att det måste ha varit mycket värre för James Barr. Hur så? frågade Rosemary. Därför att han har Parkinsons sjukdom, sa Richard till henne. PA betyder paralysis agitans och paralysisk agitans är läkarnas namn på Parkinsons sjukdom. Din bror håller på att bli sjuk är jag rädd. Skakar och har ryckningar. Det finns inte en chans i världen att man kan skjuta träffsäkert med ett gevär om man har Parkinsons sjukdom. Min åsikt är inte bara att det inte var han som sköt i fredags. Det finns ingen möjlighet att det var han som sköt i fredags. Rosemary satt tyst. Goda nyheter och dåliga nyheter. Hon kastade en blick mot fönstret. Tittade sedan ner i golvet. Hon var klädd som en änka. Svart sidenblus, svart pennkjol, svarta nylonstrumpor, svarta lackskor med låg klack. Det kanske var därför han var så arg hela tiden, sa hon. Kanske kände han nu sjukdomen började sätta in. Känner sig hjälplös och utsatt. Hans kropp är värde svika honom. Det skulle han ha avskytt. Det skulle vem som helst ha avskytt. Sedan mötte hon stadigt Richards blick. Jag sa ju att han var oskyldig, sa hon. Jag ber uppriktigt om ursäkt, sa Richard. Ni hade rätt. Han är omvänd. Han höll sin del av avtalet. Han förtjänar beröm och jag är ledsen att han är sjuk. Nu måste ni hjälpa honom, ni lovade. Det är det jag gör, jag har inte gjort annat sen i måndagskväll. kväll. Det här är rena vansinnet, sa Franklin. Nej, det är precis som det har varit hela tiden, sa Richard. Det är några som har riggat allt sammans så att James Barr får skulden, men istället för att tvinga honom att faktiskt begå brottet fick de det bara att se ut som om han gjorde det. Det är den enda praktiska skillnaden. Men är det möjligt? frågade Ann Jenny. Varför inte? Tänk igenom saken. Gå igenom den, steg för steg. Ann Jenny gick igenom den. Ett litet steg i taget, långsamt och tankfullt som en skådespelerska. Han tar på sig Bars kläder och skor och hittar kanske en 25-centare i en burk eller i en ficka någonstans. Han har handskar på sig för att inte förstöra Bars fingeravtryck. Han har redan tagit trafikkonen i Bars garage, kanske föregående dag. Han hämtar geväret i källaren, där redan laddats av Bar själv tidigare. Han kör till stan i Bars minibuss. Han lämnar alla ledtrådarna efter sig. Täcker sig själv med cementan. Kör tillbaka till huset och lägger tillbaka allting och sticker. Snabbt tas inte ens tid att gå på toaletten. Något senare kommer James Barr hem och går rakt till en fälla som han inte ens vet är gillrad. Det är precis så jag ser det, sa Reacher. Men var befann sig Barr under tiden, sa Helen. Han var ute, sa Reacher. Trevligt sammanträffande, sa Franklin. Det tror jag inte det var, sa Reacher. Jag tror att de ordnade med något för att få honom ur vägen. Han minns att han gick ut någonstans innan det hände. Sedan var han optimistisk, som om något bra var på väg att hända. Jag tror att de ordnade en träff med någon. Jag tror att de arrangerade ett slumpartat möte som ledde någon vart. Jag tror att han hade träff i fredags. Med vem? Den rödhåriga tjejen kanske. Henne lät de ju kasta sig över mig. De kanske lät henne kasta sig över honom också. Han klädde sig väl i fredags. Enligt rapporten låg hans plånbok i ett par snygga byxor. Vem var det som gjorde det då? frågade Helen. Någon som verkligen har is i magen, sa Reacher. Någon som inte ens behöver gå på toaletten efteråt. Charlie, sa Rosemary. Måste det vara? Kan bara vara han. Han är liten. Han är konstig. Han hittade hans hos James. Han visste var allting fanns. Hunden kände honom. Han var även en usel skytt, sa Reacher. Det var den andra anledningen till att jag körde till Kentucky. Jag ville testa den teorin. Vem var det då? Charlie, sa Reacher. Hans bevismaterial är också en bluff men på ett annat sätt. Hålen på hans måltavlor var utspridda överallt, men egentligen inte överallt. Träffarna var inte helt slumpmässiga. Han försökte dölja hur skicklig han faktiskt var. Han siktade på godtyckliga punkter på pappret och han träffade de punkterna. Varenda gång, mitt i prick, tro mig. Då och då blev han uttråkad och satte ett skott i den innersta ringen. Eller valde en kvadrant utanför själva måltavlan och satte kulan rakt igenom den. En gång genomborrade han alla fyra hörnen. Poängen är att det spelar egentligen ingen roll vad man siktar på, bara man träffar. Det är bara konventionen som får oss att sikta på den tionde innersta cirkeln. Det är lika bra övning att sikta på någon annan punkt. Till och med på en punkt utanför måltavlan, som ett träd. Det var det Charlie gjorde. Han var en fantastisk skytt som övade hårt, men som försökte få det att se ut som om han missade hela tiden. Men som sagt, verklig slumpmässighet är omöjligt för en människa att åstadkomma. Det finns alltid ett mönster. Varför gjorde han det? frågade Helen. För att ta ett alibi? Gör de att få folk att tro att han inte kan skjuta? Richard nickade. Han märker till att skjutbanans ägare sparade begagnade måltavlor. Han är ett iskallt proffs som tänker på varenda detalj i förväg. Vem är han? frågade Franklin. Egentligen heter han Tjentjenko och umgås med ett gäng ryssar. Han är förmodligen veteran från Röda armén. Förmodligen en av deras prickskyttar. Och de är verkligen skickliga. Det har de alltid varit. Hur kommer vi åt honom? Genom offret. Ruta ett. Offren är återvändsgränder allihop. Du måste komma på någonting bättre. Hans boss kallar sig Sessen. Vad är det för slags namn? Det är ett ord, inte ett namn. Gammaldags sovjetslang. En säck var en intern i ett arbetsläger. I Gulag-arkipelagen i Sibirien. Det är ju evigheter sedan de lägren fanns vilket betyder att Sessen är mycket gammal och mycket tuff. Förmodligen betydligt tuffare än vad vi kan föreställa oss. Prickskytten, tolfte cd. Sessen var trött efter att ha arbetat med baklastaren. Men han var van vid att vara trött. Han hade varit trött i 63 år han har varit trött sedan den dag då rekryteringsofficeren kommit till hans by under den 10 hösten 1942. Byn där han bott låg 640 mil från närmaste samhälle och rekryteringsofficeren var ett slags Moskvaryss som han aldrig hade sett förut. Livlig och självsäker och fylld av tillförsikt. Han tillät inga invändningar, inga diskussioner. Alla män mellan 16 och 50 skulle följa med honom. Sessen var 17 vid det laget. Till en början förbisåg man honom, eftersom han satt i fängelse. Han hade gått till sängs med en äldre mans hustru och sedan misshandlat karln svårt när denne beklagade sig. Den misshandlade karln begärde att bli frikallad på grund av sitt fysiska tillstånd och berättade sedan för rekryteringsofficeren om sin angripare i fängelset. Rekryteringsofficeren var angelägen att fylla sin kvot så Cessen släpades ut ur sin cell och blev tillsagd att tillsammans med de övriga ställa sig på led på bytorget. Det gjorde han med glädje. Han förmodade att han fått en biljett till friheten. Han förmodade att han skulle få hundratals tillfällen att bara ge sig av. Han hade fel. Rekryterna låstes in i en stor skåpbil och forslades därefter vidare på ett tåg under en resa som varade i fem veckor. Formell inkallelse till Röda armén ägde rum under resans gång. Uniformer delades ut, tjocka ylleplagg och en rock och ett par filtfodrade stövlar och en avlöningsbok. Men ingen avlöning, inga vapen och ingen utbildning heller, förutom ett kort uppehåll på en snötäckt barngård där en kommissarie gång på gång skrikit mot det låsta tåget i en enorm megafon av metall. Killen upprepade ett enkelt 16 ord långt tal som Sessen aldrig hade glömt. Världens öde avgörs just nu i Stalingrad, där ni ska stida till sista man för fosterlandet. Den fem veckor långa resan slutade på Volgas östra bank, där rekryterna lastades av som boskap och tvingades springa raka vägen till en liten anhopning gamla flodfärger och nöjeskryssare. 800 meter därifrån, på andra sidan floden, såg de en vision av helvetet. En stad, större än någonting än någonsin hade sett förut, låg i ruiner och spydde upp rök och eld. Floden brann och exploderade av granater. Himlen var täckt av flygplan som flög i formationer och föll i dykningar, släppte bomber och sköt med kulsprutor. Det låg lik överallt och kroppsdelar och skrikande sårade. Sen tvingades bord på en liten båt som var försedd med ett färgglatt solskydd. Den var överfull med soldater. Det gick inte att röra sig ur fläcken. Ingen hade något vapen. Båten krängde ut i den iskalla strömmen och flygplanen föll mot den som flugor mot skit. Överfarten varade i 15 minuter och när de var framme var Sessen slämmig av blodet från killen som suttit bredvid honom. Han tvingades upp på en smal träpir där han fick inrätta sig i ett led och sedan springa mot stan, förbi en kontrollstation där den andra fasen av hans militärutbildning ägde rum. Två kvartersmästare delar ut laddade gevär och extra patronmagasin i en ändlös alternerande serie och mässade vad som senare slog Sessen som ett poem, eller en sång, eller en hymn, som helgade det totala, fullständiga vansinnet. De mässade den om och om igen, utan uppehåll. Den med geväret skjuter. Den utan gevär följer med honom. När den med geväret blir dödad, plockar den som följt med upp geväret och skjuter. Sessen fick ett patronmagasin. Inget gevär. Han knuffades framåt och följde blint efter mannen framför sig. De svängde runt ett hörn, passerade ett av Röda Arméns kulsprutevärn. Till en början trodde han därför att de befann sig mycket nära fronten. Men sedan röt en kommissarie med flagga och en annan enorm megafon åt honom. Ingen reträtt! Om ni tar så mycket som ett steg tillbaka skjuter vi er! Så Cessen sprang hjälplöst vidare och svängde runt ett hörn till och befann sig i en hagelstorm av tyska kulor. Han tvärstannade, vände sig till hälften om och blev träffad tre gånger i armar och ben. Han kastades omkull och blev liggande vid de raserade återstoderna av en tegelvägg och begravdes inom loppet av några minuter under en växande hög lik. Han återfick medvetandet 48 timmar senare på ett provisoriskt sjukhus och gjorde sin första bekantskap med den militärsovjetiska rättvisan. Sträng, otymplig och ideologisk men upprätthållen helt i enlighet med sina egna svårbegripliga regler. Frågan som behandlades var det faktum att han till hälften hade vänt sig om. Var han skador tillfogade av fosterlandets fiender eller hade han slagit till reträtt mot sin egen sidas skjutvapen? På grund av oklarheten skonades han från avrättning och dömdes istället till att ingå i en straffbataljon. Därmed påbörjades en överlevnadsprocess som hittills hade varat i 63 år. En process han avsåg att låta fortgå. Han knappade in Grigor Linskys nummer. Vi kan förutsätta att soldaten pratar, sa han. Det han vet Vet de allihop nu. Därför är det dags att vi skaffar oss en försäkring. Franklin sa. Vi har egentligen inte kommit längre. Eller hur? Det finns inte en chans att Emerson ska acceptera ett jävla dugg om vi inte ger honom mer än vad vi har just nu. Arbeta med listan över offren då, sa Reacher. Det kan ta evigheter. Fem liv, fem livshistorier. De får ju fokusera. Suveränt, lysande. Tala bara om för mig vem du vill fokusera på. Richard nickade. Drog sig till minnes Helen Rodins redogörelse för vad hon hade hört. Det första skottet och sedan en kort paus och sedan de följande två. Sedan en paus till, lite längre men trots det bara en bråk till sekund och sedan de sista tre. Jag slöt ögonen. För sin inre syn såg han Bellantinos grafiska kurva över ljudet från mobiltelefonens röstsvar. Föreställde sig sin egen stumma simulering i det nya parkeringshusets dunkel. Med högra armen utsträckt som ett gevär. Klick, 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 klick. klick. Inte det första offret, sa han. Inte det första kalla skottet. Ingen garanti för att man träffar något med det. Därför var det första offret meningslöst. En del av mörkläggningen. Inte de sista tre heller. Det var pang, pang, pang. Den avsiktliga missen och mer mörkläggning. Jobbet var redan avklarat vid det laget. Alltså, det andra eller det tredje. Eller båda två. Klick, klick, klick. Reacher öppnade ögonen. Det tredje, sa han. Det finns en rytm där. Det första kallas skottet, sedan en inledning och sedan själva huvudskottet, målet, sedan en paus. Han dröjer lite med ögat mot kikasiktet För förvissar sig om att målet är fält. vilket det är, därefter de sista tre. Vem var den tredje? frågade Helen. Kvinnan, sa Franklin. Linsky ringde Tchenko, och sedan Vladimir och sedan Sakolov. Han förklarade uppdraget och kallade in dem i en snävare cirkel. Franklins kontor hade ingen bakdörr. Enda utgången var den oskyddade trappan. Objektets bil stod där på den lilla parkeringsplatsen. Enkelt. Reacher sa Berätta om kvinnan. Franklin bläddrade sina anteckningar, lade dem i ny prioriteringsordning. Hon heter Olin Archer, sa han. Kaukasisk kvinna, gift, inga barn, 37 år gammal, bodde i en av de västra förorterna. Arbetade på trafikdepartementet, sa Reacher. Om hon var det specifika offret, måste Charlie ha vetat var hon befann sig och när hon skulle komma ut. Franklin nickade. Arbetade för själva trafikdepartementet. Har varit anställd i ett och ett halvt år. Och gjorde exakt vad? Kommunal förvaltningsfunktionär på kontoret. Hon gjorde vad nu såna gör. Det hade alltså som med jobbet att göra, frågade Ann Jenny. För lång behandlingstid, sa Franklin. Ett dåligt foto på ett körkort? Det tvivlar jag på. Jag kollade de rikstäckande databaserna. Trafikdepartementets kontorister blir inte mördade av kunder. Det är helt enkelt inte så det går till. Hennes privatliv då? Frågade Helen Rodin. Inget som var i ögonfallande, sa Franklin. Hon var bara en vanlig kvinna. Men jag ska fortsätta gräva. Några nivåer längre ner. Det måste finnas något där. Gör ja, det fort, sa Rosemary Bar. För min brors skull. Vi måste få ut honom. För det behövs läkarutlåtanden, sa Ann Jenny. Från vanliga läkare nu, inte psykiatriker. Betalar NBC? frågade Helen Rodin. Om det ser ut att kunna fungera? Det borde väl göra, sa Rosemary. Eller hur? Parkinsons sjukdom är ju påtaglig. Eller hur? Antingen har han den eller så har han den inte. Det kan fungera under en rättegång, sa Reacher. Ett sannolikt skäl till varför James Barr inte kan vara skyldig, plus en sannolik redogörelse för hur någon annan gjorde det. Det är för det mesta så man skapar rimligt tvivel. Sannolikt är ett stort ord, sa Franklin. Och rimligt tvivel är ett riskabelt begrepp Bättre att få Alex Rodin att lägga ner åtalet helt och hållet, vilket betyder att vi måste övertyga Emerson först. Jag kan inte prata med någon av dem, sa Reacher. Det kan jag, sa Helen. Det kan jag, sa Franklin. Och det kan jag av bara helvete, sa Ann Jenny. Vi kan allihop, förutom du. Men borde kanske låta bli, sa Reacher. Varför det? frågade Helen. Det här kommer ni inte att gilla. Varför inte? frågade Helen igen. Tänk, sa Richard. Bakåt. På att Sandy blev mördad och på det som hände på sportbaren i måndagskväll. Varför hände de båda sakerna? För att sätta dit dig. För att förhindra att du skulle skada åtalet. Korrekt. Två försök. Samma avsikt, samma mål, samma gärningsmän. Uppenbarligen och det där i måndags började med att jag blev skuggad från mitt hotell. Sandy och Jeb Oliver och hans andra kompisar körde bara runt och väntade tills någon ringde dem och talade om för dem vart jag gått. Så egentligen började med att jag blev skuggad till mitt hotell, mycket tidigare på dagen. Vi har redan gått igenom allt det där. Men hur fick marionettspelaren tag på mitt namn? Hur kunde han ens veta att jag var i stan? Hur visste han att det fanns en kille här som möjligen kunde utgöra ett problem? Någon talade om det för honom. Och vem visste det tidigt i måndagsmorse? Helen gjorde ett ögonblicks Min far, sa hon. Sedan tidigt i måndagsmorse. Och sedan Emerson, förmodligen. Kort därefter. De måste ha diskuterat fallet. De måste ha pratats vid direkt om det fanns en risk att allt skulle kollapsa. Korrekt, sa Richard. Alltså ringde någon av de båda marionettspelaren, långt före lunch i måndags. Helen sa ingenting. Om inte någon av de båda är marionettspelaren, sa Richard. Sessen är marionettspelaren. Det sa du ju själv. Jag sa att han är Charlies boss, inget mer. Vi har ingen aning om ifall han befinner sig högst upp i hierarkin av de tre. Du har rätt, sa Helen. Jag tycker inte alls om det här tankespåret. Någon informerade, sa Richard. Det är ett som är jävligt säkert. Antingen din far eller Emerson. Mitt namn var känt två timmar efter att jag steg av bussen. Så den ena av dem är korrumperad och den andra kommer inte att hjälpa oss eftersom han redan gillar fallet precis som det är. Det blev tyst i rummet. Jag måste tillbaka till jobbet, sa Ann Janney. Ingen sa något. Ring mig om det händer något, sa Janney. Det förblev tyst i rummet. Reacher sa ingenting. Ann Janny korsade rummet, stannade bredvid honom. Nycklarna, sa hon. Han körde ner handen i fickan och räckte dem till henne. Tack för lånet, sa han. Trevlig bil! Lindski såg mustangen köra därifrån. Den körde norrut. Rytande motor, rytande avgasrör. Den hördes ett helt kvarter. Sedan blev det tyst igen och Linsky knappade in numret på sin mobil. TV-kvinnan har stuckit, sa han. Privatdetektiven kommer att stanna kvar på jobbet, sa Sessen. Om de andra ger sig av tillsammans då? Det hoppas jag att de inte gör. Men om de gör det? tar de allihop. Rosemary Bar frågade, går den att bota? Parkinsons sjukdom? Nej, sa Richard. Går det inte att bota, går inte att förebygga. Men förloppet kan saktas ned. Det finns mediciner till det. Sjukgymnastik hjälper. Och sömn. Symptomen försvinner när man sover. Det kanske var därför han ville ha sömntabletterna, för att fly. Han borde inte försöka fly för mycket. Social kontakt är bra. Jag borde åka till sjukhuset, sa Rosemary. Förklara för honom, sa Richard. Tala om för honom vad som verkligen hände i fredags. Rosemary nickade, korsade rummet och gick ut genom dörren. En liten stund senare hörde Reacher hennes bil starta och körde därifrån. Franklin gick ut i kokvrån för att koka kaffe. Reacher och Helen Rodin blev kvar ensamma inne på kontoret. Reacher satte sig ner på stolen där Rosemary Barr suttit. Helen gick bort till fönstret och tittade ner på gatan. Hon stod med ryggen in mot rummet. Hon var klädd på samma sätt som Rosemary Bar svart skjorta, svart kjol, svarta lackskor. Men hon såg inte ut som en änka. Hon såg ut som någon från New York eller Paris. Hennes klackar var högre och benen långa och bara och solbrända. De där killarna vi pratar om är ryssar, sa hon. Richard sa ingenting. Min far är amerikan, sa hon. En amerikan som heter Alexei Alexejevich, sa Reacher. Vår släkt kom hit före första världskriget. Det finns inget möjligt samband. Hur skulle du kunna göra det? De där människorna vi pratar om är skumma sovjetmänniskor. Vad gjorde din far innan han blev allmän åklagare? Han var biträdande allmän åklagare. Innan dess? Han har alltid arbetat där. Berätta om hans kaffeservis. Vad är med den? Han har porslinskoppar på silverbricka. Den servicen fick han inte av kommunen. Och? Berätta om hans kostymer. Hans kostymer? I måndags bar han en tusendollars dollars kostym. Det är inte många statstjänstemän som går klädda i tusen kostymer. Han har dyrbar smak. Hur har han råd med dem? Jag vill inte prata om det här. En fråga till. Helen sa ingenting. Pressade han dig att inte åta dig fallet? Helen sa ingenting, tittade åt vänster, tittade åt höger. Sedan vände hon sig om. Han sa att förlora kan vara detsamma som att vinna. Mån om din karriär. Jag trodde det. Det tror jag fortfarande. Han är en hedlig människa. Reacher nickade. Det finns 50 chans att du har rätt. Franklin kom tillbaka med kaffet vilket var hans egen tunna brygd i tre olika keramikmuggar. Två av dem kantstötta, som han bar på en bricka av kork där det också fanns en öppnad kartong med gräddmjölk, en gul ask med socker och en enda sked av härdat stål. Han ställde brickan på skrivbordet och Helen Rodin stirrade på den, som om den bekräftade Richards poäng. Det är så här kaffe serveras på kontor. David Chapman kände till ditt namn i måndags, sa hon. James Barrs första advokat. Han har känt till dig sedan i lördags. Men han visste inte att jag dök upp, sa Reacher. Jag förmodar att ingen talade om det för honom. Jag kände till ditt namn, sa Franklin. Jag kanske också borde finnas med i given. Men du kände till det verkliga skälet till att jag var här, sa Reacher. Du skulle inte ha velat att jag åkte dit. Du skulle ha ålagt mig att vid vite inställa mig. Ingen sa något. Jag hade fel om Jeb Oliver, sa Reacher. Han är inte knarklagare. Det fanns inget i hans lada förutom en gammal pickup. Det glädjer mig att du kan ha fel någon gång, sa Helen. Och Jeb Oliver är inte ryss, sa Franklin. Amerikansk som äppelpaj, sa Reacher. Vilket betyder att de här killarna kan samarbeta med amerikaner. Det är det jag menar. Det kan vara Emerson. Det behöver inte vara allmänna åklagaren. 50 chans, sa Reacher. Jag anklagar ingen ännu. Om du nu har rätt överhuvudtaget. Bovarna kastade sig över mig väldigt fort. Låter det inte som vare sig Emerson eller allmänna åklagaren i mina öron. Och jag känner dem båda två. Du kan säga hans namn, sa Helen. Han heter Alec Rodin. Jag tror inte att det är någon av dem, sa Franklin. Jag sticker tillbaka till jobbet, sa Helen. Kan du ge mig skjuts, frågade Reacher, och släppa av mig under motorvägen? Nej, sa Helen. Jag känner faktiskt inte för att göra det. Hon tog handväskan och portföljen och lämnade kontoret ensam. Reacher satt stilla och lyssnade till ljuden utifrån gatan. Han hörde en bildörr öppnas och stängas. En motor som startades. En bil som körde därifrån. Han smuttade på kaffet och sa, jag gjorde henne visst upprörd. Franklin nickade. Du gjorde visst det. De där killarna har en insider. Det är väl uppenbart, eller hur? Det är ett faktum. Så vi borde kunna diskutera saken. En snut är rimligare än allmänna åklagaren. Där håller jag inte med. En snut kontrollerar bara sina egna utredningar. En åklagare kontrollerar allting i slutändan. Jag skulle förstås föredra att det var så. Jag har varit snut. Jag med, sa Richard. Och jag måste säga att Alex Rodin lägger ner väldigt många åtal. Folk säger att det beror på försiktighet. Men det kan vara något annat. Du borde analysera vilka slags åtal han lägger ner. Som om jag inte har tillräckligt att göra redan. Reacher nickade. Ställde ifrån sig muggen, reste sig upp. Börja med Olin Archer, sa han. Offret, hon är viktigast just nu. Sedan gick han bort till fönstret och kollade gatan. Såg ingenting. Sedan Så nickade till Franklin och gick ut i gången och ut genom ytterdörren och ut på trappkrönet utanför huset. Han hejdade sig på översta steget och sträckte på sig värmen. Rullade med axlarna, knöt och öppnade händerna några gånger, drog djupt efter andan. Han var stel i kroppen efter att ha kört och suttit hela dagen. Och tyngd av att behöva gömma sig. Det kändes skönt att bara stå stilla och göra ingenting. Högt upp och utsatt. Ute i det fria. I dagsljuset. Nedanför honom till vänster var alla bilarna borta, utom den svarta skevan. Gatan låg öde. Han kastade en blick åt höger. Trafiken började tillta på genomfartsleden i nord-sydlig riktning. Åt vänster fanns det mindre att se. Han tänkte att han skulle sticka västerut först. Men långt västerut, för polisstationen måste ligga i närheten. Han skulle bli tvungen att ta en stor omväg runt den. Sedan skulle han sätta kurs norrut. Norr om stadskärnan låg ett tätbebyggt bostadsområde. Norr om stadskärnan kände han sig bäst till mots. Han började gå ner för trappan. När han vid trappans fot gick ut på trottoaren hörde han ett fotsteg fem meter bakom sig. Ett steg åt sidan. Tunna sulor på kalkstensgrus. Tyst sedan det omisskännliga ljudet när någon matade fram en kula i loppet på ett pumphagelgevär. Sedan en röst. Den sa Stanna där! Amerikansk accent. Lågmäld men distinkt. Någonstans norrifrån. Reacher stannade. Stod stilla och stirrade rakt fram på en slät tegelvägg på andra sidan gatan. Rösten sa Gå åt höger! Reacher gick åt höger, med långa hasande steg i sidled. Rösten sa, vänd dig om nu, mycket långsamt. Reacher vände sig om, mycket långsamt. Höll händerna utsträckta från kroppen, med handflatorna vända utåt. Såg en liten gestalt, drygt fyra meter bort. Samma kille som han hade sett föregående kväll, från sin plats i dunklet. Inte mer än 1,60. Inte mer än 65 kilo. Späd, blek med snaggat, svart hår som spretade åt alla håll. Tjenko. Eller Charlie. I hans högra hand, stadigt som en klippa, ett avsågat hagelgevär med pistolkolv. I hans vänstra, något slags svart föremål. Ta emot, sa Charlie. Han gjorde ett underhandskast. Reacher såg det svarta föremålet tumla runt och blänka till i luften när det kom farande rakt emot honom och hans undermedvetna sa inte en granat. Så han tog emot det, med båda händerna. Det var en sko, en lack En kvinnosko, svart med låg klack. Skon var fortfarande en aning varm. Kasta tillbaka den nu, sa Charlie, precis som jag gjorde. Reacher gjorde en paus. Vems sko var det? Han stirrade på den. Låg klack. Rosemary Bars? Kasta tillbaka den, ropade Charlie. Lugnt och försiktigt. Bedöm och utvärdera. Reacher var obeväpnad. Han höll en sko. Inte en sten. Skon var lätt och icke aerodynamisk. Den skulle inte göra någon skada. Den skulle överstegra och virvla genom luften och Charlie skulle bara smälla den åt sidan. Kasta tillbaka den, sa Charlie igen. Racher gjorde ingenting. Han kunde rycka loss klacken och kasta den som en pil, som en missil. Men Charlie skulle skjuta honom när han höjde armen för att kasta. Charlie stod drygt fyra meter bort, beredd och balanserad, utan att blinka. Med hagelgeväret i ett stadigt grepp Orubbligt. För nära för att missa. För långt för att komma åt honom. Sista chansen, sa Charlie. Richard kastade försiktigt tillbaka skon. Ett underhandskast som fick den att beskriva en lång båge genom luften. Charlie tog lyra med ena handen och det kändes som om allt sammans spolats tillbaka till början. Hon går på sommarkurs, sa Charlie. Se det på det viset. Hon kommer att få gå i livets skola. Hon ska få arbeta på sitt vittnesmål. Om hur hennes bror planerade i förväg. Och hur han lät undslippa sig vad han tänkte göra. Hon kommer att bli ett viktigt vittne. Hon kommer att avgöra målet. Det förstår du, inte sant? Richard sa ingenting. Så spelet är över nu, sa Charlie. Richard sa ingenting. Ta två steg bakåt, sa Charlie. Reacher tog två steg bakåt. Nu stod han mitt på trottoaren. Nu befann sig Charlie sex meter bort. Han höll fortfarande i skon. Han låg fortfarande. Vänd dig om, sa han. Tänker du skjuta mig? frågade Reacher. Kanske. Det borde du göra. Varför det? För om du inte gör det letar jag rätt på dig och då får du ångra dig. Stora ord, inte bara ord. Då kanske jag skjuter dig då. Det borde du göra. Vänd dig om, sa Charlie. Reacher vände sig om. Stå still nu, sa Charlie. Reacher stod stilla. Vänd ut mot gatan. Han höll ögonen öppna. Stirrade ner på asfalten. Den var lagd över uråldriga kullerstenar. Små upphöjningar i regelbundna mönster. Han började räkna dem för att fylla vad som kunde bli de sista sekunderna i hans liv. Han ansträngde sig för att höra ljud bakom sig. Lyssnade efter frasandet från kläder när Charlie sträckte på armen. Lyssnade efter det tysta metalliska klicket när avtryckaren kramades den första tiondelen av två och en halv centimeter. Skulle Charlie skjuta Sunda förnuftet sa nej. Mord blev alltid utredda. Men de här människorna var sinnessjuka och det fanns en procentig chans att de hade en av traktens snutar i sin hand. Eller att han hade dem i sin hand. Tystnad. Reacher ansträngde sig för att höra ljud bakom sig. Men han hörde ingenting. Ingenting hände, inget alls. En minut, två, Sen hörde han en siren hundra meter österut. Bara två korta elektroniska pip från en snutbil som trängde sig fram genom tät trafik. Stå still! sa Charlie igen. Reacher stod stilla. Tio sekunder, tjugo, trettio. Sedan svängde två polisbilar samtidigt in på gatan. En kom österifrån och den andra västerifrån. De körde båda fort. Motorerna röt, däcken kött. Ljuden studsade mot tegelväggarna. De tvärbromsade. Dörrar öppnades, snutar strömade ut. Reacher vred på huvudet. Charlie hade försvunnit. Kapitel 14. Gripandet gick snabbt och effektivt. På samma sätt som vanligt. Pistoler, rop, handklovar. Rabblandet av de författningsenliga rättigheterna. Reacher förblev tyst hela tiden. Han visste bättre än att säga något. Han hade varit snut i 13 år och visste vilka problem det kunde medföra att börja prata. Och det slags förseningar det kan orsaka. Säg något och snutarna måste hejda sig för att skriva ner det. Och Reacher kunde inte kosta på sig att låta någon hejda sig. Inte just då. Färden till polisstationen var barmhärtigt kort, inte mer än fyra kvarter. Richard förmodade att det var rätt rimligt att en före detta som Franklin valde att ha sitt kontor i det grannskap han var van vid. Richer använde tiden färden tog till att tänka ut en strategi. Han förmodade att han skulle föras raka vägen till Emerson, vilket gjorde att han löpte 50 procents risk att hamna i samma rum som en av bovarna. Eller en av de hedliga killarna. Men det slutade med att han blev 100% säker på att han befann sig i samma rum som en av bovarna. För både Emerson och Alex Rodin var där. Reacher släpptes ut ur polisbilen och föstes raka vägen till Emsons kontorsrum. Emerson satt bakom skrivbordet. Rodin satt framför det. Kan inte säga ett ord, tänkte Reacher. Men det här måste gå väldigt fort. Sedan tänkte han, vilken av dem? Rodin eller Emerson? Rodin var klädd i kostym, blå sommarkostym, dyrbar, kanske samma som man haft under måndagen. Emerson satt där i bara skjortärmarna, lekte med en penna. Släppte den gång på gång på skrivbordsunderlägget. Först med ena ändan nedåt, sedan andra. Sätt igång då, tänkte Reacher. Du var inte så svår att hitta, sa Emerson. Reacher sa ingenting. Han hade fortfarande handklovar på sig. Berätta om natten då flickan blev mördad, sa Rodin. Reacher sa ingenting. Tala om hur det kändes, sa Amazon, När Hennes nacke knäcktes. Reacher sa ingenting. Juryn kommer att hata dig, sa Rodin. Reacher sa. Telefonsamtal. Vill du skaffa advokat? frågade Rodin. Reacher sa ingenting. Vem är din advokat? frågade Rodin. Din dotter, sa Reacher. Vill du att vi ska ringa henne? frågade Emerson. Kanske. Eller kanske Rosemary Barr istället. Han såg på deras ögon. Systern, sade Rodin. Vi vill du att vi ska ringa systern? sa Emerson. Den ena av er vet att hon inte kommer att svara, tänkte Reacher. Vilken av er? Inget i deras ögon. Ring Ann Jenny, sa han. Hon på TV, sa Rodin. Varför det? Jag har rätt till ett telefonsamtal, sa Reacher. Jag behöver inte förklara någonting. Jag säger vem. Ni slår numret. Hon ska snart ut i sändning. Lokalnyheterna sänds klockan sex. Då väntar vi, sa Reacher. Jag har hur mycket tid som helst på mig. Vem av er vet att det inte är sant? De väntade, men det visade sig att deras väntan inte blev lång. Emerson ringde till NBC och sa till Ann Jannys assistent att polisen hade gripit Jack Reacher och att Reacher av okänd anledning begärt att Jenny skulle närvara. Det var ett bisarrt meddelande. Men Jenny befann sig i Emisons kontorsrum på mindre än en halvtimme. Hon var en journalist som fått vittring på en nyhet. Hon visste att rikstäckande imorgon var bättre än lokalnyheterna idag. Vad kan jag stå till tjänst med? frågade hon. Hon hade pondus. Hon var en stjärna i sin bransch och hon representerade massmedia. Både Emerson och Rodin såg en aning rädda ut. Inte för henne som individ, utan för vad hon representerade. Jag ber om ursäkt, sa Richie till henne. Jag vet att du inte vill, och jag vet att jag sa att jag aldrig skulle avslöja det. Men under rådande omständigheter blir du tvungen att bekräfta ett alibi åt mig. Inget varligare rädd. Han kastade en blick på henne. Såg henne lyssna till vad han sa. Såg henne se förvirrad ut ett ögonblick. Och reagerade inte. Han mötte stadigt hennes blick. Ingen reaktion. Hjälp mig nu, tjejen. En sekund. Två sekunder. Ingen reaktion. Richie höll andan. Men koppla då för fan, Jani. En sekund till och allt har gått åt helvete. Ingen reaktion. Sedan nickade hon. Hon hade fattat. Reacher andades ut. Bra jobbat. Yrkeskicklighet. Hon var en person som var van vid att höra nyheter som just inträffat i öronsnäckan och upprepar dem i direktsändning en halv sekund senare. Som om hon hade känt till dem hela sitt liv. Vad då för alibi? sa Emerson. Jenny kastade en blick på honom. Sedan på Rodin Jag trodde att det här handlade om Jack Reacher, sa hon. Det gör det, sa Emerson Men det här är Joe Gordon, sa hon. Det var i alla fall vad han sa till mig. Sa han att han hette Gordon? När jag träffade honom? Vilket var när då? För två dagar sedan. Ni har ju lagt ut en bild av honom i sändning. Var det en bild av honom? Den var ju inte alls lik. Helt annan frisyr. Ingen likhet alls. Vad då för alibi? sa Emerson igen. För när då? frågade Jenny. Natten då flickan blev mördad. Det är den natten vi pratar om här. Janny sa ingenting. Rodin sa. Om ni vet något måste ni berätta det för oss nu. Jag skulle helst slippa, sa Jenny. Richard log för sig själv. Hennes tomfall absolut garanterade att Emerson och Rodin om bara några ögonblick skulle böna och be att få höra vad hon hade att berätta. Hon stod där och rådnade på befallning, hela vägen upp till tinningarna. Rak i ryggen med de tre översta blusknapparna uppknäppta. Hon var en jävligt bra skådespelerska. Richard tänkte att alla nyhetsankare kan förvara det. Det är en fråga om bevisning sa Emerson. Uppenbarligen, sa Jenny Men kan inte bara ta mitt ord för det? För vad då? Att han är oskyldig? Vi behöver detaljer, sa Rodin. Jag måste tänka på mitt rykte, sa Jenny Er vittnesutsaga blir inte offentlig om åtalet läggs ner. Kan ni garantera att åtalet läggs ner? Inte förrän vi hört er vittnesutsaga, sa Emerson. Det är alltså ett moment 22, sa Jenny. Jag är rädd för det. Gå inte för långt, tänkte Reacher. Vi har ont om tid. Jenny suckade, slog ner blicken, höjde blicken, mötte Emersons blick, rasande, förlägen, magnifik. Vi tillbringade natten tillsammans, sa hon. Ni och Reacher? Jag och Joe Gordon, som pekade. Den här mannen. Jenny nickade. Den där mannen. Hela natten? Ja. Från och med när då? Till och med när då? Från och med ungefär tjugo tolv? När nyhetssändningen var över? Tills de sökte mig på personsökaren följande morgon? För att ni hade hittat kroppen? Var befann ni er någonstans? Richie slöt ögonen. Drog sig till minnes samtalet i garaget föregående kväll. Bilrutan, Nervävade en halv decimeter. Han hade talat om det för henne. Motellet, sa Jenny. Hans rum. Portien sa inte att han sett er. Självklart såg inte Portien mig. Jag måste tänka på sånt där. Vilket rum? Han hade talat om det för henne. Rum åtta sa Jenny. Han lämnade inte rummet under natten. Nej, det gjorde han inte. Överhuvudtaget? Nej. Hur kan ni vara så säker på det? Jenny vände bort blicken. För att vi faktiskt inte sov en blund. Det blev tyst i kontorsrummet. Kan ni styrka detta på något sätt? frågade Emerson. Vad då för sätt? motfrågade Jenny. Födelsemärken eller något. Sådant som jag inte ser just nu. Men som någon som varit i er belägenhet skulle ha sett. Snälla ni. Det är sista frågan, sa Hemmerson. jenny sa ingenting. Richard drog sig till minnes hur han tänt Mustangens kupébelysning och dragit upp skjortan för att visa henne järnröret. Han sänkte sina fängslade händer och lade dem över byxlinningen. Någonting, sa Emerson. Det är viktigt, sa Rodin. Han har ett är, sa Jenny. Långt ner på magen. Stort och hemskt. Emerson och Rodin vände sig båda mot Reacher. Reacher kom på fötter, grep tag i fortan med båda händerna och drog upp den ur byxlinningen och vidare upp över magen. Okej, okay, sa Emerson. Hur fick ni det där? frågade Rodin. En del av en marinkårssegeants käkben, sa Reacher. Läkarna trodde att det måste ha vägt ungefär 110 gram. Det flög 1500 meter i sekunden från epicentret av en trotylexplosion. Surfade på tryckvågen, helt enkelt. Tills det träffade mig. Han släppte skjortfållen. Försökte inte stoppa in den innanför byxlinningen. Handklovarna skulle ha gjort det svårt. Nöjda nu? frågade han. Har ni generat damen tillräckligt? Emerson och Rodin såg på varandra. Den ene av er vet med säkerhet att jag är oskyldig, tänkte Reacher. Och vad den andra tror rör mig inte om. Miss Janni och jag måste se till att få det nedskrivet, sa Emerson. Ni skriver, jag undertecknar sa Jenny. Rodin mötte stadigt Richards blick. Kan ni styrka berättelsen på något sätt? Hur då? Men något i ungefär samma stil som ert är, men som har med miss Janet att göra. Richard nickade. Ja, det kan jag. Men det tänker jag inte göra. Och om du frågar en gång till så slår jag ner tänderna i halsen på dig. Tystnad i kontorsrummet. Emerson rotade i fickan och fick fram en handklovsnyckel, vände sig plötsligt om och kastade den under armen genom luften. Reacher hade handfängsel men var noggrann med att låta högerhanden styra. Han fångade nyckeln i höger handflata och log. Har du pratat med Bellantino? sa han. Varför uppgav du falsk namn för Miss Jenny?" frågade Emerson. Det kanske jag inte gjorde, sa Richard. Jag kanske heter Gordon. Han kastade tillbaka nyckeln och gick fram till skrivbordet och sträckte ut händerna och väntade på att Emerson skulle lossa upp handklovarna. Sesson tog emot telefonsamtalet två minuter senare. En välbekant stämma låg mäld och jäktad. Det fungerar inte, sa han. Han hade alibi. På riktigt? Förmodligen inte, men det är inget vi kan göra något åt. Vad gör vi nu då? Väntar, han kan inte ha mer än ett steg kvar nu. Och i så fall ger han sig snart på er. Ladda, säkra och var beredd. De ansträngde sig inte särskilt mycket, sa Ann Jenny. Eller hur? Hon startade Mustangens motor innan Reacher ens hunnit stänga sin dörr. Det här jag inte trott att de skulle göra heller, sa han. Den som är oskyldig vet att bevisningen är dålig, och den som är skyldig vet att de just nu blir av med mig lika fort genom att släppa mig fri som genom att låsa in mig i en cell. Hur då? Därför att de har Rosemary Barr, och därför att de vet att jag kommer att leta rätt på henne. Så de kommer att vänta på mig, beredda att köra hårt. Jag är död före gryningen. Det är den nya planen. Billigare än fängelse. De körde raka vägen tillbaka till Franklins kontor och sprang upp för trappan på utsidan och hittade Franklin sittande bakom sitt skrivbord. Lamporna var släckta och hans ansikte badade i skenet från datorskärmen. Han stirrade på den med tom blick, som om den inte sa honom någonting. Reacher talade om vad som hänt Rosemary Barr Franklin satt mycket stilla och kastade en blick mot dörren. Sedan mot fönstret. Vi var ju här, sa han. Richer nickade. Vi var tre stycken. Du, jag och Helen. Jag hörde ingenting. Inte jag heller, sa Richard. De är mycket skickliga. Vad kommer de att göra med henne? De kommer att tvinga henne att vittna mot sin bror. Något slags påhittad historia. Kommer de att göra henne illa? Det beror på hur fort hon ger efter. Hon kommer inte att ge efter, sa Jenny. Aldrig någonsin. Det förstår du väl? Hon vill rent få sin bror till varje pris. Hon är hängiven. Då kommer de att göra henne illa. Var är hon? sa Franklin. Bästa isningen. Där de är, sa Richard. Men det vet jag inte var det är någonstans. Hon befann sig i vardagsrummet på första våningen fasttejpad vid en stol. den stirrade på henne. Han var fascinerad av kvinnor. En gång i tiden hade han inte sett någon på 27 år. Det hade funnits några få i straffbataljonen han anslutits till 1943 men de var en liten minoritet och dog fort. Och efter att man vunnit det stora patriotiska kriget hade hans mardrömsvistelse i Golagarkip-lagen börjat. 1949 hade han sett en bondkvinna i närheten av Vita havskanalen. Hon hade varit en cut, ryggig och omfångsrik gammal 200 meter bort på ett fält med betor. Sedan ingenting för 1976 då han såg en sjuksköterska åka över Sibiriens frusna tundra i en släde dragen av tre hästar han hade varit stenbrytare då. Han hade kommit upp ur hålet tillsammans med hundra andra säcker. Och de var på väg hem i en lång ojämn rad längs en lång rak väg. Sjuksköterskans släde närmade sig längs en annan väg och korsade den de gick på. Trängen var flack och enformig och snötäckt. Säckarna kunde se hur långt som helst. De stod och följde sjuksköterskan med blicken medan hon åkte en och en halv kilometer. Sedan vred de alla samtidigt på huvudet när hon körde förbi korsningen och såg efter henne i ytterligare en och en halv kilometer. Vakterna vägrade att ge dem mat den kvällen som straff för att de olovligen gjort halt. Fyra män dog, men inte Sessen. Sitter ni bekvämt? frågade han. Rosemary Barr sa ingenting. Den som hette Tchenko hade givit tillbaka hennes sko. Han hade satt sig på huk framför henne och satt den på hennes fot som ett biträde i en skobutik. Sedan hade han backat undan och slagit sig ner i soffan bredvid den som hette Vladimir. Den som hette Sakolov hade stannat kvar på bottenvåningen i ett rum fullt med övervakningsutrustning. Den som hette Linsky vankade av och an i vardagsrummet, likblek av smärta. Han hade något fel på ryggen. När sesen talar bör du svara, sa den som heter Vladimir. Rosemary vände bort blicken. Hon var rädd för Vladimir, mer rädd för honom än de andra. Vladimir var enorm och utstrålade hänsynslöshet, nästan som en lukt Förstår hon sin belägenhet? frågade Linsky. Sessen log mot honom och Linsky log tillbaka. Det var ett privat skämt dem emellan. Varje krav på rättigheter eller humanbehandling i lägren bemöttes alltid med en fråga. Förstår du din belägenhet? Frågan åtföljdes alltid av ett påstående. Du har ingen belägenhet. Det betyder ingenting för fosterlandet. Första gången Linsky hörde frågan hade han varit nära att svara, men Cessen hade släpat honom därifrån. Med det laget hade sesen 18 års lägererfarenhet och ingripandet var okaraktäristiskt. Men han hade uppenbarligen känt något för den färska ynglingen. Han hade tagit pojken under sina vingars beskydd. De hade varit tillsammans ända sedan dess på en lång rad platser ingen av dem kunde namnge. Många böcker hade skrivits om Gulag-arkipelagen och man hade hittat dokument och ritat kartor. Men det ironiska var att de som varit där inte hade en aning om var de varit. Ingen hade talat om det för dem. Ett läger var ett läger, med taggtråd, skjul, ändlös skog, ändlös tundra, ändlöst arbete. Vad gjorde ett namn för skillnad? Blinsky hade varit soldat och tjuv. I Västeuropa eller Amerika skulle han ha suttit inne. Ett par år här, tre år där. Men under sovjeteran var stöld en ideologisk överträdelse. Det tyder på outbildad och asocial preferens för privat egendom. En sådan preferens ledde till ett omedelbart och permanent avlägsnande från det civiliserade samhället. I fall hade avlägsnandet varat från 1963 tills dess det civiliserade samhället kollapsat och Gorbatjov tömt Golag-arkipelagen. Hon förstår sin belägenhet, sa Sessan. Och därefter kommer accepterandet. Franklin ringde Helen Rodin. Tio minuter senare var hon tillbaka på hans kontor. Hon var fortfarande arg på Reacher. Det var uppenbart. Men hon var för orolig för Rosemary Barr för att göra stor sak av det. Franklin satt kvar bakom sitt skrivbord med ena ögat på datorskärmen. Helen och Ann Janny satt tillsammans vid ett bord. Reacher stirrade ut genom fönstret. Himlen började mörkna. Vi borde ringa någon, sa Helen. Vem då? frågade Reacher. Min far. Det är han som är den hedlige. Richard vände sig om. Anta att det stämmer. Vad ska vi säga till honom? Ska vi anmäla en person saknad? Han ringer bara snuten. För vad annat kan han göra? Och Om Emerson är boven kommer snuten inte att göra något. Och även om Emerson är den hedlige, så kommer snuten ändå inte att göra något. Saknade vuxna gör ingen särskilt upphetsad. Finns alldeles för många. Men hon är av vikt för fallet. Fallet rör hennes bror. Så snuten kommer bara att tycka att det är naturligt att hon stuckit. Hennes bror är en ökänd brottsling och hon står inte ut med skammen. Men du såg henne bli kidnappad. Du kan berätta det för dem. Jag såg en sko. Det är det enda jag kan berätta för någon. Och jag saknar trovärdighet här. Jag har lekt dumma lekar i två dygn. Vad ska vi göra då? Reacher vände sig mot fönstret igen. Vi tar hand om det själva, sa han. Hur då? Det enda vi behöver är en plats. Vi undersöker kvinnan som blir skjuten. Vi får fram namn. Vi får fram något slags sammanhang. Vi får fram en plats. Sedan åker vi dit. När då? frågade Jenny. Om tolv timmar, sa Richard. Före gryningen. De arbetar enligt någon slags tidsschema. De vill ta hand om mig först och sedan vill de börja med Rosemary Bar. Vi måste ta oss till henne innan de tappar tålamodet. Men det betyder att du kommer att dyka upp precis när de vänder sig det. Richard sa ingenting. Det är ju som att gå rakt i en fälla sa Jenny. Ridge svarade inte på det. Jenny vände sig mot Franklin och sa, berätta mer om kvinnan som blev skjuten. Det finns inget mer att berätta, sa Franklin. Jag har gått igenom allting både fram och baklänges. Hon är mycket vanlig. Familj? Alla bor på östkusten, där hon kom från. Vänner? I princip två stycken. En kollega och en granne. Ingen av dem är intressant. Ingen av dem kommer från Ryssland till exempel. Jenny vände sig mot Richard igen. Så du kanske har fel? Det tredje skottet kanske inte var det viktiga. Det måste det ha varit, sa Richard. Varför skulle han annars ha gjort en paus efter det? Han dubbelkollade att han träffat. Han tog paus efter det sjätte också. För gott. Han skulle inte ha väntat så länge. Då skulle hela grejen ha kunnat hamna utom all kontroll. Folk kunde ha ramlat huller om buller över varandra. Men det gjorde de inte. Det kunde han inte förutse. Instämmer, sa Franklin. En sån där grej kan man inte göra med första eller sista skottet. Sedan stirrar han rakt ut i tomma luften. Mot väggen. Som om han inte såg den. Vänta, sa han. Han tittade på sin datorskärm. Jag glömde en sak, sa han. Vadå? frågade Richard. Det du sa om Rosemary Bar. Personer som anmält saknade. Han vände sig mot musen och tangentbordet igen och började klicka och skriva. Sedan tryckte han på returtangenten och lutade sig spänt framåt. Som om närhet till skärmen skulle skynda på processen. Sista chansen, sa han. Reacher visste från reklamfilmer på tv att datorer fungerade tack vare en massa gigahertz. Vilket han förmodade var rätt snabbt. Men trots det förblev Franklins skärm tom en lång, lång stund. Det fanns en liten ikon i ena hörnet. Den roterade långsamt. Det tydde på en grundlig och tålmodig avsökning av en oändlig mängd data. Den roterade i flera minuter. Sedan stannade den. Det hördes ett elektroniskt knastrande från datorn och skärmen blinkade till. Och ett tättskrivet dokument dök radvis upp på den. Ren datorfont. Reacher kunde inte läsa dokumentet han satt. Det blev tyst på kontoret. Franklin höjde blicken. Okej, okay, sa han. Där har vi det. Till slut. Äntligen något som inte är vardagligt. Äntligen har vi fått tag på något. Vadå? sa Jenny. Olin Archer anmälde sin man saknad för två månader sedan. Kapitel 15. Franklin sköt skrivbordsstolen bakåt för att ge utrymme för de andra som samlades runt datorskärmen. Reacher och Helen Rodin kom att stå bredvid varandra. Ingen mer fientlighet, bara jaktens spänning. Större delen av dokumentet upptogs av kodade rubriker och källinformation. Bokstäver, siffror, tider, källhänvisningar. Själva meddelandet var kort Två månader tidigare hade Mrs Olin Ann Archer anmält sin man saknad. Han hette Edward Stratton Archer. Han hade lämnat det gemensamma hemmet för att gå till jobbet en vanlig måndag och hade ännu inte kommit hem när kontoret stängde på onsdagen och det var då hon gjorde sin anmälan. Saknas han fortfarande? frågade Helen. Ja, sa Franklin. Han pekade på bokstaven P som var begravd djupt i koden högst upp på skärmen. Utredningen är pågående. Då pratar vi med Ollins vänner, sa Reacher. Vi måste få lite bakgrundsinformation. Nu, sa Franklin. Vi har bara tolv timmar på oss, sa Reacher. Ingen tid att förlora. Franklin skrev ner vad All kollega och granne hette och var de bodde. Han gav pappret till Anne Janny, eftersom hon betalade hans faktura. Jag stannar här, sa han. Jag ska se om maken finns någonstans i databaserna. Det här kan vara ett sammanträffande. Han kanske har en fru i varje delstat. Skulle inte vara första gången. Jag tror inte på sammanträffanden, sa Reacher. Så slösa inte bort tiden. Leta rätt på ett telefonnummer åt mig istället. En kille som heter Cash. För detta marinkårssoldat. Han äger skjutbanan där James Barr brukade skjuta. Nere i Kentucky. Ring honom åt mig. Meddelande. Ge honom mitt namn. Säg åt honom att sätta sig i sin Humvee. Säg åt honom att köra upp hit ikväll. Säg till honom att det är en helt ny öppen skyttetävling på gång. Öppen skyttetävling. Han kommer att förstå. Så jag åt honom att ta med sitt eh, M24, med mörkersikte och allt annat han har som ligger och skräpar. Reacher följde med han, Jenny och Helen Road in efter trappan. De satte sig i Helens Saturn. Kvinnorna där fram och Reacher i baksätet. Reacher trodde att de alla skulle ha föredragit Mustangen, men den hade bara två säten. Vart ska vi först? frågade Helen. Vilket är närmast? Motfrågade Reacher. Kollegan? Okej, okay, vi tar henne först. Trafiken flöt långsamt. Vägar var uppgrävda och tunga fordon rullade makligt till och från vägarbetsplatserna. Reacher flackade med blicken mellan klockan och rutorna. Det började skymma. Det skulle snart vara kväll. Minuterna tickade iväg. Kollegan bodde i en vanlig mellanvästernförort öster om stan. Den bestod av ett rutnät av bostadsgator. Längs gatornas båda sidor låg rader av anspråkslösa ranchvillor. Villorna var omgivna av små trädgårdar. Flaggor på stänger. Korgringar för basket ovanför garagedörrarna. Parabolantenner på tegelstensskorstenar. I några av träden längs gatorna satt urblekta gula band. Reacher förmodade att de symboliserade solidaritet med soldaterna som var posterade utomlands. Han var osäker på vilket krig. Han hade ingen aning om vad poängen var. Han hade tjänstgjort utomlands under större delen av 13 år och hade aldrig träffat någon som brydde sig om vad som satt fastknutet i träden hemma. Så länge någon skickade lönecheckar och mat och vatten och kulor och fruar förblev trogna var de flesta av killarna rätt nöjda. Solen höll på att gå ner bakom dem och Helen körde långsamt med huvudet böjt för att tidigt kunna se husnumren. Hon fick syn på det de letade efter och körde in på en uppfart och parkerade bakom en liten sedan. Den var ny. Reacher kände igen märket från sin promenad längs den fyrfiliga vägen. Amerikas bästa garantier. Kollegan var en trött och jäktad kvinna i 35-årsåldern. Hon öppnade dörren och steg ut på första kvisten och drog igen dörren bakom sig för att stänga inne oväsendet från vad som lät som ett dussin ungar som löpte amok därinne. Hon kände genast igen Ann Janney Kastade till och med en blick över axeln på henne för att se vad kamerateamet stod. Ja, sa hon. Vi skulle vilja prata om Olin Archer, sa Helen Rodin. Kvinnan sa ingenting. Hon såg mycket tveksam ut, som om hon förmodades tycka att det var smaklöst att prata om offer för tragedier med journalister. Men uppenbarligen övervann Anne Jannys kändisstatus hennes motvilja. Okej, okay, sa hon. Vad vill ni veta? Olin var en underbar människa och alla på jobbet saknade henne fruktansvärt. Slumpens natur, tänkte Reacher. Slumpartade massakrer inbegrep alltid människor som beskrevs som underbara efteråt. Ingen sa hon någonsin, hon var en ful jävla satmara och jag är glad att hon är död. Vem det än var så gjorde han oss alla en tjänst. Det hände aldrig. Vi måste få veta något om hennes man, sa Helen. Jag träffade aldrig hennes man, sa kvinnan. Pratade Olin om honom? Lite grann gjorde hon väl det, då och då. Jag tror han hette Ted. Vad jobbar han med? Han är affärsman. Jag är inte säker på i vilken bransch. Sa Olin någonting om att han var saknad? Saknad? Olin anmälde honom saknar för två månader sedan. Jag vet att hon verkade väldigt orolig. Jag tror han hade problem med affärerna. Jag tror faktiskt att han haft problem i ett par år. Det var därför Olin började arbeta igen. Hon har inte arbetat hela tiden? Nej, inte alls. Jag tror att hon gjorde det för länge sedan, men slutade. Så hon var tvungen att börja igen på grund av omständigheterna. Vad nu motsatsen till att komma upp sig i världen är. Komma ner sig i världen, sa Reacher. Något i den stilen kanske, sa kvinnan. Hon behövde jobbet av ekonomiska skäl. Jag tror att hon skämdes för det. Men hon gav er inga detaljer, frågade Ann Jenny. Hon höll hårt på sitt privatliv, sa kvinnan. Det här är viktigt. Hon blev liksom tankspridd. Det var olikt henne. Ungefär en vecka innan hon blev mördad var hon borta större delen av eftermiddagen. Det var inte heller likt henne. Vet ni vad hon gjorde? Nej, det gör jag faktiskt inte. Var ni än kan minnas om hennes man så skulle det vara till hjälp. Kvinnan skakade på huvudet. Han heter Ted, det är det enda jag kan säga med säkerhet. Okej, okay. tack sa Helen. Hon vände sig om och gick tillbaka till bilen. Jenny och Reacher följde efter. Kvinnan på kvisten stirrade efter dem. Besviket, som om hon misslyckats på en provspelning. Ann Jenny sa, första försöket, men oroa er inte, så är det alltid. Ibland tycker jag att vi borde skippa första personen på listan. De vet aldrig någonting. Reaches satt obekvämt i baksätet. Han satt vänt så att ena byxfickan hamnade under honom och kanten på ett mynt pressades mot låret. Han skruvade på sig och drog upp det. Det var en 25-centare. Ny och blank. Han såg på den en stund och stoppade den sedan i andra fickan. Instämmer, sa han. Vi borde ha skippat henne. Mitt fel. Det säger sig självt att en kollega inte vet mycket. Folk är på sin vakt mot kollegor. Särskilt rika människor som har kommit på obestånd. Grannen kommer att veta mer, sa Jenny. Hoppas vi, sa Helen. De fastnade i bilköerna. De var på väg från de östra förorterna till de västra. Och det gick mycket långsamt. Reacher tittade på klockan och ut genom rutorna igen. Solen stod lågt vid horisonten framför dem. Bakom dem var det redan skymning. Minuterna tickade iväg. Rosemary Barr skruvade på sig där hon satt och spjärnade mot tejpen som fjättrade hennes handleder. Vi vet att det var Charlie som gjorde det, sa hon. Charlie, upprepade Sessan. Min bror så kallade vän. Tjenko sa Sessen. Han hette Tchenko, och ja, han gjorde det. Taktiskt sett var det hans plan. Han sköt sig bra. Hans kroppsbyggnad var förstås en fördel. Han kunde på sig er skor skor på sina egna. Fast han fick rulla upp byxbenen och regnrocksärmarna. Men vi vet, sa Rosemary. Fast vem vet? och vad exakt har de att komma med? Helen Rowling vet. Ni kommer att avskeda henne som er advokat. Ni avslutar hennes uppdrag. Hon kommer inte att kunna avslöja någonting som sades under tystnadsplikt. Har jag rätt, Linsky? Linsky nickade. Han satt en och en halv meter bort i soffan, i en undlig vinkel för att vila ryggen. Sådan är lagen, sa han, här i Amerika. Franklin vet, sa Rosemary, och Jenny? Hör sägen, sa Sesson. Teorier, spekulation och förtal. De båda har inga övertygande bevis. Och ingen trovärdighet heller. Privatdetektiver och TV-journalister är exakt den sortens människor som torg för löjliga och alternativa förklaringar till sådana här händelser. Det är bara vad man kan förvänta sig. Det skulle vara märkligt om det inte skedde. Uppenbarligen mördades en president i det här landet för mer än 40 år sedan. Och folk som de påstår fortfarande att, att sanningen inte kommer till dagen. Rosemary sa ingenting. Er vittnesutsaga kommer att bli avgörande, sa Cesson. Ni ska gå till Rodin och ni ska ge honom ett edligt intyg om hur er bror konspirerade och planerade. Om hur han talade om för er vad han tänkte göra. I detalj. Tidpunkten, platsen, allt. Ni ska säga att ni uppriktigt och för alltid kommer att ångra att ni inte tog honom på allvar. Sedan kommer någon dålig ursäkt för offentlig försvarare att ta en titt på er vittnesutsaga och få er bror att erkänna sig skyldig och allt sammans kommer att vara över. Jag gör det inte, sa Rose-Marie. mötte stadigt hennes blick. Ni kommer att göra det, sa han. Det kan jag lova er. Om 24 timmar kommer ni att böna och be att få göra det. Ni kommer att vara sjuka av skräck för att vi ska ändra oss och inte låta er göra det. Prickskytten, trettonde cdn. Det blev tyst i rummet. Rosemary kastade en blick på sesen som hon hade något att säga. Sedan vände hon bort blicken. Men sesen svarade henne i alla fall. Han hade mycket väl förstått vad hon tänkte. Nej, vi kommer inte att vara närvarande när ni avger ert vittnesmål, sa han. Men vi kommer att veta vad ni säger till dem, inom några minuter. Och tänk inte ens på att ta en liten omväg till busstationen. För det första kommer vi i så fall att låta mörda er bror. För andra finns det inte ett land i världen där vi inte kan hitta er. Rosemary sa ingenting. Hur som helst, sa Stessen. Ingen mening med att diskutera. Det är inte konstruktivt, bara meningslöst. Ni kommer att säga till dem vad vi säger åt er att säga till dem. Det kommer ni att göra, ska ni veta. Ni får se. Ni kommer att vara desperat angelägen att få göra det. Ni kommer att önska att vi ordnat med möte åt er tidigare, i domstolen. Ni kommer att ägna väntetiden åt att be på era bara knän för en chans att få visa oss hur väl ni lärt er läxan till. Det är så det brukar vara. Vi är mycket skickliga på det vi gör. Vi har lärt oss vid mästarens fötter. Min bror har Parkinsons sjukdom, sa Rosemary. Diagnostiserad när? frågade Sessen. Han visste svaret. Den har utvecklats. Sessen skakade på huvudet. För subjektivt för att vara till hjälp. Vem kan påstå att det inte är ett liknande tillstånd som orsakats av de skador han nyligen ådrog sig? Och om inte, vem kan påstå att ett sådant tillstånd verkligen är ett handikapp, när man skjuter på så nära håll? Om den offentliga försvararen kallar in en expert, kallar Rodin in tre. Han kommer att hitta läkare som svär på att prickskytten Little Annie Oakley led av svår Parkinson ända från födseln. Reacher vet sa Rosemary. Soldaten? Soldaten är död i morgon. Död eller på flykt. Han kommer inte att fly. Då kommer han att vara död. Han kommer för att hämta er i natt. Vi är redo för honom. Rosemary sa ingenting. Män har dykt upp för att mörda oss om natten förut, sa sesen. Många gånger, på många platser. Och vi lever fortfarande. Eller hur, Linski? Linsky nickade igen. Vi lever fortfarande, sa han. När kommer han? frågade Sessen. Jag vet inte, sa Rosemary. Klockan fyra på morgonen, sa Linski. Han är amerikan. Det ingår i deras utbildning att klockan fyra på morgonen är bästa tidpunkten för en överrumplingsattack. Från vilket håll? Norrifrån vore det vettigast. Stenkrossanläggningen skulle dölja hans utgångspunkt och han skulle bara behöva ta sig 200 meter över öppen terräng. Men jag tror att han kommer att dubbelbluffa oss på den punkten. Han undviker att komma norrifrån, för han vet att det är bäst. Inte västerifrån, sa Cessen Linsky skakade på huvudet. Instämmer. Inte längs uppfarten. För rak och oskyddad. Han kommer söderifrån eller österifrån. Skicka ner Vladimir till Sakolov, sa Cessen till honom. Säg åt dem att bevaka söder och öster mycket noggrant, men se åt dem att hålla ögonen öppna åt norr och väster också. Alla fyra riktningarna måste övervakas kontinuerligt, för säkerhets skull. Postera sedan ut Tjenko med sitt givär i gången på övervåningen, han kan vara redo att fatta då vid det fönster som blir lämpligt. För Tjenko kommer ett skott att räcka. Sedan vände han sig mot Rosemary Bar. Under tiden ska vi hålla er i säkert förvar, sa han. Era lektioner börjar så snart soldaten är begravd. De yttre västra förorterna var såstäder för människor som arbetade i stan. Så det var tung trafik hela vägen ut. Husen var mycket praktfullare än i öster. Det var tvåvåningsvillor, alla olika, alla väl underhållna. De hade alla simbassänger och var omgivna av stora trädgårdar med ambitiös, städsegrön landskapsarkitektur. I motljuset från solens sista strålar såg de ut som bilder i en broschyr. Inskränkta medelklassare, sa Reacher. Vilket vi alla strävar efter att bli sa Jenny, De kommer inte att vilja prata med oss, sa Reacher. Inte deras stil. De kommer att prata med oss, sa Jenny. Alla pratar med mig. De körde långsamt förbi paret Archers hus. En gjutjärnsskylt hängde i tunna kedjor under brevlådan. Ted och Olin Archer. Bakom den bredde en vidsträckt gräsmatta ut sig och huset var tillbommat och mörkt och tyst. Det var ett stort hus i Tudor-stil. Mörkbruna bjälkar, gräddfärgad stuckatur, trebilsgarage. Ingen hemma, tänkte Richard. Grannen de letade efter bodde tvärs över gatan och en egendom norrut. Hennes hus var ungefär lika stort som paret Arches, men byggt i italiensk stil. Stenornament, små krenelerande ton, mörkgröna markiser ovanför söderfönstren på bottenvåningen. Kvällsljuset höll på att blekna till mörker och lampor tändes innanför fördragna fönster. Hela gatan verkade varm och fridfull och stillsam och nöjd med sig själv. Richard sa. de sover tryggt i sina sängar därför att råbarkade män står redo om natten att med våld hemsöka dem som vi skadar dem. Har du läst George Orwell? frågade Jenny. Jag har gått till college, sa Richard. Tekniskt sett West Pointed College. Jenny sa Den existerande sociala ordningen är ett bedrägeri och dess omhuldande trosföreställningar till största delen villfarelser. Det är inte möjligt för någon tänkande människa att leva i ett samhälle som vårt utan att vilja förändra det, sa Reacher. De är säkert helt vanliga, trevliga människor, sa Helen. De kommer att prata med oss, sa Jenny. Alla pratar. Helen svängde in på en lång kalkstenslagd uppfart och parkerade ungefär sex meter bakom en importerad stadsjeep med stora förkromade fälgar Husets ytterdörr bestod av uråldrig väderbiten ek med järnbeslag fästa med spikar som hade huvuden stora som golfbollar. Det kändes som om man skulle kliva rakt in i renässansen. Egendom är stöld, sa Richard. Pruden, sa Jani. Egendom är önskvärd, ett positivt gott i världen. Abraham Lincoln, sa Richard i sitt första tal till nationen. Det fanns en portklapp av järn som var formad som en ring i ett lejons mun. Helen lyfte den och dunkade på dörren med den. Sedan fick hon syn på en diskret knapp till en dörrklocka och tryckte på den också. Det hördes inte ett ljud inifrån huset. Bastant dörr, tjocka väggar. Hon ringde på igen och innan hon tagit fingret från knappen drogs dörren med ett sugande ljud bakåt från isoleringslister av koppar och öppnades som till ett valv. En kille stod där med handen på dörrhandtaget på insidan. Ja, sa han. Han var drygt 40, kraftig, välmående, förmodligen medlem i golfklubben, kanske medlem i Brödraskapsrörelsen Elk, kanske råtare medlem. Han var klädd i manchesterbyxor och mönstrad ylletröja. Han var det slags man som hade för att genast byta kläder när han kom hem. Är er fru hemma? frågade Helen. Vi skulle vilja prata med henne om Olin Archer. Om Olin? sa killen. Han tittade på Ann Jenny. Jag är advokat, sa Helen. Vad finns det att säga om Olin? Kanske mer än ni tror sa Jenny. Ni är inte advokat. Jag är här som journalist, sa Jenny. Men inte med anledning av ett skvallerreportage. Inget smaklöst. Det kan ha begåtts ett justitiemord. Det är det frågan gäller. Vad då för slags justitiemord? Någon kan ha gripit fel man för dådet. Det är därför jag är här. Det är därför vi alla är här. Reacher såg forskande på killen. Han stod där, höll i dörrhandtaget, försökte bestämma sig. Till slut suckade han och steg åt sidan. Det är nog bäst att ni kommer in, sa han. Alla pratar. Han visade dem vägen genom en tyst tambur inredd i gult och in i ett vardagsrum. Det var rymligt och oklandligt. Sammetsklädda möbler, små mahognibord, en eldstad av sten Inget tv. Det fanns förmodligen ett separat tv-rum, en lya eller en hemmabio. Eller så kanske de inte tittade på tv. Reacher såg att Ann Janney beräknade oddsen. Jag ska hämta min fru, sa killen. Han kom tillbaka en stund senare med en vacker kvinna som var något yngre än han själv. Hon var klädd i pressade jeans och collegetröja, i samma gula färg som tamburens inredning. Lågskor på fötterna, inga strumpor. Frisyren var lagd för dyra pengar hos någon frisör för att se ledig och rufsig ut. Hon var medellängd och slank på ett sätt som tydde på dietböcker och regelbundna besök på ett aerobiskt gym. Vad gäller saken? frågade hon. Ted Archer, sa Helen. Ted? Jag trodde att ni sa till min man att det handlade om Olin. Vi tror att det kan finnas ett samband mellan hans belägenhet och hennes. Hur skulle det kunna finnas ett samband? Det som hände Olin kom ju som en blixt från klar himmel. Det kanske det inte gjorde. Jag förstår inte. Vi misstänker att Olin kan ha varit ett utvalt offer som doldes i förvirringen kring de andra fyra offren. Är inte det en polisak? Helen gjorde en paus. Polisen verkar för närvarande nöjd med vad den fått fram. Kvinnan kastade en blick på sin man. Då är jag inte säker på att vi borde prata om den, sa han. Överhuvudtaget? frågade Ann Jenny. Eller bara med mig? Jag är inte säker på att vi vill vara med i TV. Richard log för sig själv. Det här var den rika världen. Det här är bara efterforskningar, sa Jenny. Det ankommer helt på er om era namn nämns. Kvinnan slog sig ner på en soffa och hennes man satt sig bredvid henne. Mycket nära. Richard log för sig själv igen. De hade undermedvetet anlagt den standardiserade par i en soffa pås, som man så ofta ser i tv-intervjuer. Två ansikten tätt tillsammans idealiska för närbilder. Janny slog sig som på given signal ner i en fåtölj mittemot dem. Satt på kanten, lutade sig framåt, stödde armbågarna mot knäna och såg uppriktig och öppenhjärtig ut. Helen slog sig ner i en annan fåtölj. Reacher gick bort till fönstret. För en gardin åt sidan med pekfingret. Det var kolmörkt ute. Minuterna tickade iväg. Snälla ni, berätta om Ted Archer, sa Jenny. En enkel begäran, bara sex ord, men med tonfall som lät förstå. Jag tycker att ni båda är de intressantaste människorna i hela världen och jag skulle väldigt gärna vilja bli er vän. För ett ögonblick trodde Reacher att Jenny hade valt fel yrkesbana. Hon skulle ha blivit en lysande snut. Ted hade affärsproblem, sa kvinnan. Var det därför han försvann? Frågade Jenny. Kvinnan ryckte på axlarna. Det var vad Olin trodde från början. Men? Till slut förkastade hon den förklaringen. Jag tror att hon gjorde rätt i det. Ted var inte den sortens människa och hans problem var inte den sortens problem. Faktum är att han blev fullständigt blåst och var förbannad av bara fan och kämpade emot. Och folk som kämpar emot försvinner inte bara. Eller hur? På vilket sätt blev han blåst? Kvinnan kastade en blick på sin man. Han böjde sig framåt. Grabbsnack. Hans huvudsakliga kund slutade köpa av honom. Sådant händer. Marknadsandelar går i vågor. Så Ted erbjöd sig att omförhandla. Erbjöd sig att sänka priset. Inte en chans. Så han erbjöd sig att sänka det ännu mer. Han sa till mig att han nått en punkt där kunden knappt behövde betala. Fortfarande inte en chans. De ville helt enkelt inte köpa. Vad tror ni det var som hände? Frågade Jenny. Fortsätt prata, sir. Korruption, sa killen. Pengar under bordet. Det är helt uppenbart. En av Teds konkurrenter erbjöd mutor. Sådant kan en hedlig människa inte tävla mot. När började det här? För ungefär två år sedan. Det var ett allvarligt problem för dem. Ekonomiskt gick det ut för, och för dem mycket fort. Inget kassaflöde. Ted sålde sin bil. Och Lin blev tvungen att bearbeta. Anställningen på trafikdepartementet var den enda hon kunde få. Hon blev förvaltningsfunktionär efter någon månad. Han log ett tunt leende, stolt över sin samhällsklass. Ett år till hon skulle ha drivit hela stället. Hon skulle ha varit kommissionär. Vad gjorde här åt saken? Hur kämpade han emot? Han försökte ta reda på vilken konkurrent det var. Fick han reda på det? Det vet vi inte. Han försökte väldigt länge. Och sen försvann han. Tog inte Olin med det här i sin anmälan? Killen lutade sig bakåt och hans fru lutade sig framåt igen. Skakade på huvudet. Det ville hon inte. Inte då. Det fanns inga bevis. Det var bara spekulationer. Hon ville inte komma med anklagelser. Och det fanns inget definitivt samband. Jag förmodar att det låter mer uppenbart så som vi lägger fram det nu, än det var just då. Alltså, Ted var ju inte direkt Sherlock Holmes. Han ägnade sig inte åt fallet dygnet runt. Han levde fortfarande som vanligt. Han pratade bara med folk när han fick tillfälle. Ställde frågor, utbytte erfarenheter, jämförde priser, försökte pussla ihop sammans. Det pågick under två år. Enstaka samtal, telefonsamtal, förfrågningar och annat sånt. Det verkade absolut inte farligt. Pratade Olin någonsin om det här med någon? Senare kanske? Kvinnan nickade. Hon oroade sig två månader efter det att han försvunnit. Vi pratade om det. Det gick i vågor. Till slut bestämde hon sig för att det måste finnas ett samband. Jag höll med henne. Hon visste inte vad hon skulle ta sig till. Jag sa åt henne att ringa polisen. Gjorde hon det? Hon ringde inte. Hon gick personligen. Hon kände på sig att hon skulle ta henne mer på allvar ansikte mot ansikte. Fast det gjorde hon tydligen inte. Inget hände. Det var som att släppa ner en sten i en brunn och aldrig höra ett plask. När var hon hos polisen? En vecka före det som hände på torget i fredags. Ingen sa något. Sedan ställde Ann Anne Jenny varligt och med vänligt tonfall den uppenbara frågan. Ni misstänkte inte ett samband? Kvinnan skakade på huvudet. Varför skulle vi göra det? Det verkade vara ett rent sammanträffande. Det var ju ett vansinnesdåd, eller hur? Det sa ni ju själv på tv-nyheterna. Vi hörde er säga det. Fem offer som råkade befinna sig på fel plats vid fel tidpunkt. Ingen sa något. Reacher vände sig om när han stod i fönstret. Vilken bransch var Ted Archer i? frågade han. Jag ber om ursäkt, det tror jag ni visste, sa mannen. Han äger ett stenbrott. Stort ställe, ungefär sex och halv mil norrut. Cement, betong, krossad Vertikalt, integrerat, mycket effektivt. Och vem var kunden som slutade köpa? Kommunen, sa killen. Storkund. Största som finns. Alla de här byggnadsarbetena som pågår just nu är manna från himlen för folk i den branschen. Kommunen sålde skattebefriade obligationer för 90 miljoner dollar bara för att täcka upp det första året. Lägg till de ofrånkomliga överdragen och det blir en niosiffrig guldgruva för någon. Vad sålde Ted för bil? En Mercedes-Benz. Vad hade han för bil sedan då? En pickup från jobbet. Såg ni den? Varenda dag i två år. Vad var det för märke? En skeva, tror jag. En gammal brun Silverado. Vanliga stålfälgar. Killen stirrade. Hur kunde ni veta det? En fråga till, sa Reacher. Till er fru. Hon såg på honom. När Olin hade gått till snuten, talade hon om för er vem det var hon pratade med då? Var det en kommissarie som hette Emerson? Kvinnan skakade redan på huvudet. Jag sa till Olin att om hon inte ville ringa skulle hon gå till polisstationen. Men hon sa att den låg för långt bort. Hon hade för kort lunchrast. Hon sa att hon skulle gå till allmänna åklagaren istället. Hans kontor ligger mycket närmare trafikdepartementet. Och Olin var hur som helst sådan. Hon föredrog att gå raka vägen till toppen. Så hon pratade med Alex Rodin personligen. Helen Rodin satt alldeles tyst under färden tillbaka till stan. Så tyst att hon darrade och skälvde och skakade av upprördhet. Läpparna var sammanpressade och hon sög in kinderna och ögonen var uppspärrade. Hennes tystnad gjorde det omöjligt för Reacher eller Janie att säga något. Det var som om all luft sugits ut ur bilen och det enda som fanns kvar var ett svart hål av tystnad så högljutt att det gjorde ont. Hon körde som en robot Kompetent, inte fort, inte sakta. Uppvisande en mekanisk eftergivenhet mot linjerna mellan filerna, rödljusen och gatskyltarna. Som betydde att man skulle lämna företräde. Hon parkerade på den lilla parkeringsplatsen utanför Franklins kontor och lät motorn gå på tomgång. Fortsätt ni båda. Jag kan helt enkelt inte göra det här. Anne Jenny steg ur och gick bort i trappan. Reacher satt kvar i bilen och lutade sig framåt över passagerarsätets ryggstöd. Det kommer att ordna sig, sa han. Det kommer inte. Helen, dra ut nycklarna och häng med upp. Du är rättstjänare och du har en klient som ligger illa till. Sedan öppnade han sin dörr och steg ur bilen och när han hade gått runt bagageutrymmet väntade hon på honom vid trappans fot Franklin satt vid sin dator, som alltid. Han sa till Reacher att Cash var på väg från Kentucky utan att ha ställt några frågor. Talade om att Ted Archer inte hade dykt upp någon annanstans i databaserna. Sen lade han märke till tystnaden och den spända stämningen. Vad är det? frågade han. Vi har bara ett steg kvar, sa Reacher. Ted Archer var i betongbranschen. Han blev utfryst från kommunens alla nya byggnadskontrakt på grund av en konkurrent som betalar ut mutor. Han försökte bevisa det och måste ha kommit mycket nära att lyckas. För konkurrenten röjde honom i vägen. Kan du bevisa det? Bara med indisier. Vi kommer aldrig att hitta hans kropp utan att gräva upp First Street igen. Men jag vet var hans pickup står. I Jeb Olivers lada. Varför just där? De använder Oliver till sånt som de inte kan göra själva. När de inte vill eller kan visa sina ansikten. Förmodligen kände Archer dem och skulle aldrig ha gått i närheten av dem. Men Oliver var bara en grabb från trakten. Han kanske låtsades fått punktering eller lyftade. Archer skulle ha gått rakt i fällan. Sedan gömde bovarna kroppen och Oliver gömde pickappen. Misstänkte inte Oline Archer någonting? Så småningom, sa Reacher. Hon gjorde inget på två månader, men sen lyckades hon förmodligen pussla ihop tillräckligt mycket av det för att det skulle bli begripligt. Sedan anmälde hon det och alla möjliga privata larmklockor måste ha börjat ringa. För en vecka senare var hon död och mordet arrangerades som det gjordes för att det skulle ha varit för misstänkt med en kvinna som mördades bara två månader efter makens försvinnande. Men så länge det såg ut som ett vansinnesdåd skulle det betraktas som ett sammanträffande. Vem hade Olin pratat med? Emerson? Richard sa ingenting. Hon pratade med min far, sa Helen Rodin. Det blev tyst en lång stund. Och nu då? sa Franklin. Du måste börja knattra på tangentbordet igen, sa Reacher. Vem som än har fått kontrakten från kommunen har i princip definierat sig som boven. Så vi måste få veta vem han är och var han är baserad. Riksarkivet, sa Franklin. Kolla det då. Franklin vände sig bort i tystnaden och började trumma med fingrarna mot tangenterna. Han pekade och klickade en stund. Sedan fick han fram svaret. Specialized services och Indiana, sa han. De har fått alla de nu aktuella kommunkontrakten för cement, betong och krossad sten. Många, många miljoner dollar. Var ligger företaget? Det där var de goda nyheterna. Vilka är de dåliga? Det finns ingen dokumentation. Det är en stiftelse som är registrerad i Bermuda. De behöver inte lämna in några handlingar. Vad är det för slags system? Franklin svarade inte. En stiftelse i Bermuda behöver en bra advokat, sa Helen. Hon talade lågmält och tonfallet var resignerat. Reacher drog sig till minnesplaketten utanför AA Rodins kontor. Namnet följt av bokstäverna som betydde att han avlagt juristexamen. Franklin klickade sig fram genom två fönster till. Det finns ett telefonnummer, sa han. Det är allt vi har. Vad är det för nummer? frågade Helen. Franklin läste det högt. Det är inte min fars nummer, sa Helen. Franklin klickade sig in på en sida där man kunde söka på telefonnummer, skrev in numret och skärmen förändrades och han fick upp ett namn och en företagsadress. John Mistroff, sa han. Ryskt namn, sa Reacher. Det stämmer nog. Känner du honom? Vagt. Han jobbar med testamenten och stiftelser. Enmansföretag. Jag har aldrig arbetat för honom. Reacher tittade på klockan. Kan du få fram en hemadress? Franklin knappade in sig i en vanlig telefonkatalog, skrev in namnet och fick upp en adress och ett telefonnummer i stan. Ska jag ringa honom? sa han. Richard skakade på huvudet. Vi hälsar på honom. Ansikte mot ansikte fungerar bättre när man har ont om tid. Då Vladimir gick ner till övervakningsrummet på bottenvåningen. Sakolov satt på en stol med hjul framför det långa bordet med de fyra tv-skärmarna. Från vänster till höger var de etikerade norr, öster, söder och väster, vilket var rimligt om man betraktade världen ur ett medsolsperspektiv. Sakolov rullade långsamt med stolen längs raden, tittade på varje skärm, rullade vidare, och återvände från väster till norr med en kraftig knuff från väggen. Alla fyra skärmarna var suddiga och gröna, för det var mörkt utomhus och IR-sensorn hade börjat fungera. Då och då såg han en klar punkt som rörde sig snabbt i fjärran. Ett djur, nattdjur, räv, skunk, tvättbjörn eller en tamkatt eller bortsprungen hund som befann sig långt hemifrån. Den norra skärmen visade ett sken från stenbrottet. Det skulle blekna när de avstängda maskinerna kallnade. Förutom det var alla bakgrunder djupt och livfärgade. För det fanns ingenting där ute förutom kilometer efter kilometer av vidsträckta fält som var disiga av det kalla vattnet från de ständigt roterande konstbevattningsspridarna. Vladimir tog fram en andra stor med hjul och satte sig till vänster om Sakolov. Han skulle bevaka norr och öster. Sakolov skulle koncentrera sig på söder och väster. På det sättet hade de båda ansvaret för en sannolik riktning och en osannolik. Det var en rättvis arbetsfördelning. I gången uppe på andra våningen laddade Tchenko sin egen supermatch. Tio patroner, Lake City-308. En sak amerikanen förstod sig på var ammunition. Han öppnade alla sovrumsdörrarna för att få snabbare tillgång till norr, söder, öster eller väster. Vilket det nu skulle bli. Han gick bort till ett fönster och knäppte på mörkesiktet. Ställ in det på 75 meter. Han räknade med att få varningen när soldaten befann sig ungefär 150 meter bort. Det var i praktiken kamerornas räckvidd. Han skulle gå till högra fönstret och ta sikte på objektet när det fortfarande befann sig 100 meter bort. Han skulle följa det medan det närmade sig. Han skulle låta det komma till honom. När det befann sig 75 meter bort skulle han döda det. Han höjde geväret, kollade bilden i siktet. Den var ljus och klar. Han såg en räv korsa den öppna marken från öster till väster. God jaktlycka, min lilla vän. Han gick tillbaka ut i gången och lutade i väret mot väggen och satte sig på en stol med rak rygg och väntade. Helen Rodin insisterade på att stanna kvar på Franklins kontor. Så Reacher och Jenny åkte dit ensamma. I Mustangen. Gatorna låg öde och mörka. Jenny körde. Hon hittade i stan. På adressen dit de var på väg låg en gammal lagerbyggnad omgjort till hus med ateljévåningar halvvägs mellan hamnområdet vid floden och järnvägens station. Jenny sa att det ingick i den nya urbana strategin. Soho kommer till mellanvästen. Hon sa att hon funderat på att köpa en lägenhet i samma byggnad. Sedan sa hon. Vi bör kan få hålla konstant uppsikt över helen." Hon kan vara självmordsbenägen nu. Hon klarar sig, sa Reacher. Tror du? Jag är rätt säker på det. Tänk om det var din farsa? På det svarade inte Reacher. Jenny saktade farten när den stora tegelbyggnaden dök upp i mörkret. Du kan fråga först, sa Reacher. Om han inte svarar, så frågar jag. Han kommer att svara, sa Jenny. Alla svarar. Men John mistraf svarade inte. Han var en magig kille i 45-årsåldern. Han var klädd som ett frånskilt offer för 40-årskrisen. allt för åtsmitande jeans, svart T-tröja, inga skor. Han satt alldeles ensam i ateljélägenheten och åt China mat ur pappkartonger. Till en början var han mycket glad att se Anne Jenny. Att umgås med kändisar ingick kanske i den livsstilsglamour som det exklusiva nybygget givit löfte om. Men entusiasmen falnade snart. Den var så bortblåst när Janny gick igenom sina misstankar och sedan insisterade på att få namnen på stiftelsens medlemmar. Det kan jag inte avslöja, sa han. Ni förstår säkert att det här är konfidentiellt. Det förstår ni säkert. Jag förstår att allvarliga brott har begåtts, sa Jenny. Det är vad jag förstår. Och det måste ni också förstå. Ni måste välja sida. Nu, genast, innan det här blir offentligt. Ingen kommentar, sa killen. Det finns ingen nackdel här, sa Jenny vänligt. Personerna vi letar efter kommer att vara häktade imorgon. Inga hämndaktioner. Ingen kommentar, sa killen. Vill du åka dit tillsammans med dem? frågade Jenny. Vast. Som ett tillbehör. Eller vill du bli av med dem? Det är ditt val. Men på ena eller andra sättet kommer du att vara med på nyheterna imorgon kväll. Antingen som gärningsman eller sympatiskt ovetande som kan säga Åh herregud, det hade jag ingen aning om. Jag var bara glad att kunna hjälpa till. Ingen kommentar, sa killen för tredje gången. Högt, ljudligt och självbelåtet. Jenny gav upp. Ryckte på axlarna och kastade en blick på Reacher. Reacher tittade på klockan. Minuterna tickade iväg. Han ställde sig precis framför mannen. Har du sjukvårdsförsäkring? Frågade han. Killen nickade. Tandvårdsförsäkring? Killen nickade igen. Reacher slog honom rakt på munnen med högra handen. Kort sving, hårt slag. Se till att få det där fixat, sa han. Killen svajade bakåt ett steg och vek sig dubbel och hostade blod över hela hakan när han rätade på ryggen igen. Spruckna läppar, lösa tänder som dröp av rött. Namn, sa Reacher. Nu. Eller jag plockar isär dig bit för bit. Killen tvekade. Misstag. Reacher slog till honom igen. Sedan gav killen dem namn, sex stycken och signalement och en adress. Alltsammans liggande raklång på golvet och rösten tjock och bubblande av munfulla med blod. Reacher kastade en blick på Jenny. Alla svarar, sa han. I mörkret i mustangen på väg tillbaka sa Ann Janny, han kommer att ringa och varna dem. Nej, det kommer han inte, sa Reacher. Han har just förrått dem. Så min gissning är att han kommer att åka på en lång semester imorgon. Hoppas du. Spelar hur som helst ingen roll. De vet redan att jag är på väg. Ytterligare en varning gör ingen skillnad. Du har en mycket direkt stil. En som de inte nämner i grundkursen på journalisthögskolan. Jag kan lära dig. Det handlar faktiskt om överraskning. Om man kan överraska dem, behöver man inte slå dem särskilt hårt. När de var tillbaka hos Franklin räknade Jenny upp namnen som John Mistraff hade givit dem. Fyra av dem hade Reacher hört tidigare. Charlie Smith, Konstantin Raskin, Vladimir Shumilov och Pavel Sakolov. Den femte var Grigor Linsky, som Reacher förstod måste vara den ryggskadade mannen i den fyrkantiga kostymen. För det sjätte namnet var helt enkelt Tsek Tjilovek. Jag tyckte att du sa att Tsek var ett ord, sa Franklin. Det är det, sa Reacher. Och Tjilovek också. Det är en translitteration av deras ord för människa. Tsek Tjilevek betyder fånge, människa. De andra använder inte kodnamn. Inte Sessen heller, förmodligen. Det kanske är allt han har kvar. Han kanske har glömt sitt riktiga namn. Det kanske vi alla skulle göra i Gulag-arkipelagen. Det låter som om du tycker synd om honom, sa Jenny. Jag tycker inte synd om honom, sa Richard. Jag försöker bara förstå honom. Min far nämndes inte, sa Helen. Richard skakade på huvudet. –Sessen är marionettspelaren. Han är den högst uppsatta av de tre. Vilket betyder att min far bara är anställd. Bekymra dig inte om det nu. Fokusera på Rosemary. Franklin tog fram en karta på nätet och såg att adressen John Mistral hasplat sig gick till en stenkrossanläggning som låg i ett stenbrott 13 kilometer nordväst om stan. Sen gick han igenom skattelängderna och bekräftade att Specialized Services of Indiana var dess registrerade ägare. Sedan gick han igenom längderna en gång till och såg att den enda övriga fastighet som var registrerad av stiftelsen var ett hus på en tomt som låg i omedelbar anslutning till stenkrossanläggningen. Jenny sa att hon kände till området. Finns det något mer där ute? frågade Richard henne. Hon skakade på huvudet. Inget förutom åkermark på flera kilometer. Okej, okay, sa Richard. Det är där Rosemarie är. Han tittade på klockan. Tio på kvällen. Och nu då? sa Jenny. Nu väntar vi, sa Richard. På vadå? på att Cash kommer hit från Kentucky. Och sedan väntar vi lite till. På vad då? Richard log. Nattens mörker, sa han. De väntade. Franklin kokade kaffe. Jenny berättar historier från tv-världen om människor hon känt. Om saker hon sett. Om guvernörers flickvänner. Om hustrus älskare. Om valfusk. Om korruperade fackföreningar. Om tunnland av Mariana som odlades i skydd av cirkelrunda sädesfält i utkanten av åkerfälten i Indiana. Sedan berättade Franklin om sina år som snut. Sedan berättade Reacher om sina år sedan armén. Kringflackandet, utforskandet, sitt rotlösa, osynliga liv. Helen Rodin sa ingenting alls. Prick klockan elva hörde de skramlet från en stor dieselmotor studsa mot husets tegelvägg. Richie gick bort till fönstret och fick se han vi, köra in på den lilla parkeringsplatsen. För mycket oväsen, tänkte han. Den kan vi inte använda. Eller det kanske vi kan. Marinkåren har anlänt, sa han. De hörde Cash steg i trappan utanför huset och hörde honom knacka på dörren. Reacher gick ut i gången för att öppna. Cash steg in. Livlig, stadig, trygg. Han var klädd helt i svart. Svarta smärtingbyxor, svart vintygsjacka. Reacher presenterade honom för de andra. Janny, Franklin, Helen Rodin. Alla skakade i hand och Cash slog sig ner. Inom loppet av 20 minuter var han införstådd med alltsammans och helt med på noterna. De fixade en 19 nittonårig tjej, sa han. Du skulle ha gillat henne, sa Reacher. Har vi någon plan? Vi ska just lägga upp en, sa Reacher. Jenny gick ut i sin bil för att hämta kartorna. Franklin dukade bort kaffekopparna så att det blev plats på bordet. Jenny plockade fram rätt karta, bredde ut den på bordet. Det är som ett jättelikt schackbräde där ute, sa hon. Varenda fyrkant är ett fält som är 100 meter brett. Det här är ett rutnät av vägar, från norr till söder och väster till öster. Ungefär 20 fält mellan vägarna. Sedan pekade hon. Smalt finger, målad nagel. Men just här har vi två vägar som korsar varandra och sydost om ett hörn i korsningen ligger ett öppet landskap som är tre fält brett och fem fält långt. Ingen åkermark där. Den norra delen utgörs av stenkrossanläggningen och huset ligger söder om den. Jag har sett det och det ligger ungefär 250 meter från vägen. Helt avskilt mitt ute i absolut ingenting. Ingen landskapsarkitektur, ingen vegetation, men inget staket heller. Flakt, frågade Richard. Som ett biljardbord, sa Janny. Mörkt ute, sa Cash. Som djävulens rock sa Reacher. Och jag förmodar att om det inte finns något staket så använder de kameror med någon typ av IR-sensor nattetid. Infrarött ljus alltså. Hur snabbt kan du springa 200 meter? frågade Cash. Jag, sa Reacher. Långsamt nog för att han ska kunna beställa ett gevär på postorder att skjuta med mig Vilket är bästa sättet att anfalla? Går dit norrifrån sa Reacher, utan tvivel. Vi skulle kunna ta oss in i stenbrottet rakt från vägen och bara fortsätta igenom det. Sen skulle vi kunna hålla oss gömda så länge vi ville. Bra gömställe till sista minuten. Vi kan inte gå fram till huset någonstans ifrån om de har värmekameror. Det får vi bekymra oss om senare. Okej, okay. men de kommer att förutse ett anfall norrifrån. Richard nickade. Vi struntar i norr ifrån. för uppenbart. Söder eller öster skulle vara näst bäst, för uppfarten löper förmodligen västerifrån, förmodligen för rak och öppen. De kommer att tänka på samma sätt. Då har både de och vi rätt. Jag gillar på sätt och vis uppfarten, sa Reacher. Hurdan är den? Stenlagd? Krossad kalksten, sa Jenny. De har gått om sådant. Mycket oväsen, sa Cash. Den kommer fortfarande att vara lite varm efter dagen, sa Reacher. Den kommer att vara varmare än jorden. Den ser ut som en remsa färg i deras värmekameror. Om kontrasten inte är stor så finns det en skuggzon på vardera sida. Skämtar du? sa Cash. Du kommer att vara fem, tio grader varmare än den omgivande temperaturen. Du kommer att synas som en lysraket. De kommer att ta uppmärksamheten riktad söderut och österut. Inte enbart. Har du en bättre idé? Vad sägs om ett fullskaligt frontalanfall med fordon? Reacher log. Om det absolut och med säkerhet måste vara ödelagt i morgon, ring Förenta Staternas marinkår. Klart slut, sa Cash. För farligt, sa Richard. Vi får inte ge dem en sekunds varning och vi kan inte förvandla stället till en fri eldgivningszon. Vi har Rosemary att tänka på. Ingen sa något. Jag gillar uppfarten, sa Reacher igen. Cash kastade en blick på Helen Rodin. Vi skulle helt enkelt kunna ringa snuten, sa han. Om det är allmänna åklagarna som är boven i dramat, alltså. Ett par insatsstyrkor skulle klara av det. Samma problem, sa Reacher. Rosemarie skulle vara död innan de var framme vid dörren. Skära av ledningarna, så att kamerorna slocknar. Samma problem. Då kundgör man sin ankomst innan man är där. Ditt beslut. Uppfarten, sa Richard. Jag gillar uppfarten. Men kamerorna då? Jag kommer på något, sa Richard. Han gick bort till bordet, stirrade ner på kartan sedan vände han sig mot Cash. Finns det en CD-spelare i din jeep? Cash nickade. Ingår i bekvämligheterna. Har du något emot att Franklin kör den? Franklin kan få den. Jag skulle föredra en Sedan. Okej. Okay. Din Humvee är fordonet vi ska ta oss dit i. Franklin kan köra dit oss, släppa ut oss och sedan köra raka vägen tillbaka hit. Oss, sa Jenny. Ska vi dit allihop? Det kan vi ge fram fan på, sa Reacher. Fyra av oss där och Franklin här som sambandscentral. Bra, sa Jenny. Vi behöver mobiltelefoner, sa Reacher. Jag har en, sa Jenny. Jag med, sa Cash. Jag med, sa Helen. Inte jag, sa Reacher. Franklin drog upp en liten knocker i fickan. Ta in, sa han. Reacher tog emot den. Kan du ordna ett konferenssamtal i telefon? Fyra mobiltelefoner och din stationära telefon, så fort du kommer tillbaka hit. Franklin nickade. Ge mig nummer. Och stäng av ringsignalerna, sa Reacher. När ska vi göra det här? frågade Cash. Klockan fyra på morgonen är min favoritpunkt, sa Reacher. Men det förväntar de sig. Vi lärde oss det av dem. Fyra på morgonen var det klockslag då KGB brukade knacka på dörrar. Minst motstånd har med biorytmer att göra, så vi överraskar dem. Vi gör det halv tre. Om man överraskar dem behöver man inte slå dem särskilt hårt, sa Jenny. Reacher skakade på huvudet. Om vi överraskar dem i den här situationen kommer de inte att slå mig särskilt hårt. Var ska jag vara någonstans? frågade Cash. Sydvästra hörnet av stenbrottet, sa Reacher. Kolla huset från sydost. Du kan täcka västra och norra sidorna samtidigt med ditt gevär. Okej. Okay. Vad tog du med till mig? Cash körde ner handen i fickan på vindtygsjackan och fick upp en kniv i skida. Han kastade den genom rummet. Reacher tog emot den. Det var en Navy Seal, SRK, specialstyrkans överlevnads och fritagningsoperationskniv. Karbonstål, svart epoxilack, 18 centimeters blad, inte ny. Är det allt? sa Reacher. Allt jag har, sa Cash. De enda vapen jag äger är mitt gevär och den där kniven. Du skämtar. Jag är affärsman, inte psykopat. Herregud, Gunny. Jag kommer med en kniv till en eldstrid. Ska det inte vara tvärtom? Allt jag har, sa Cash igen. Suveränt. Du kan ta en pistol från den första du hugger. Inse faktum. Kommer du inte nära nog för att knivhugga en av dem, kommer du inte att segra i alla fall. Richard sa ingenting. De väntade Midnatt, halv ett. Jenny fingrade på mobiltelefonen och ringde ett samtal. Reacher gick igenom planen en gång till. Först i huvudet och sedan högt. Tills alla var helt införstådda. Detaljer, förberedelser, förfiningar, justeringar. Men vi kan fortfarande komma att ändra planen helt, sa han. När vi kommer dit. Finns inget som kan ersätta att se själva terrängen. De väntade. Ett, halv två. Reacher började tillåta sig själv att tänka på slutspelet. Vad som skulle hända efter segern. Han vände sig mot Franklin. Vem är närmast underställd Emerson? frågade han. En kvinna som heter Donna Bianca, sa Franklin. Är hon skicklig? Hon är hans närmast underställde. Hon måste komma dit, efteråt. Det kommer att vara rena cirkusen. För mycket för ett par händer. Jag vill att du tar med Emerson och Donna Bianca dit ut. Och Alex Rodin förstås. När vi har segrat. De ligger och sover. Väck dem då. Om vi segrar, sa Franklin. Kvart i två började folk bli rastlösa. Helen Rodin gick bort till Reacher och satt sig på huk bredvid honom. Hon plockade upp kniven, tittade på den, la ifrån sig den igen. Varför gör du det här? frågade hon. Därför att jag kan och på grund av flickan. Du kommer att bli dödad. Osannolikt, sa Richard. De är ett par gamla gubbar och några idioter. Jag har överlevt värre. Det säger du bara. Om jag lyckas ta mig in så är det ingen större fara. Att ta sig vidare från rum till rum är inte svårt. Folk blir väldigt rädda när någon stryker omkring i huset. De avskyr det. Men du kommer inte att lyckas ta dig in. De kommer att se dig när du är på väg. Reacher körde ner handen i vänstra fickan och fick upp den blänkande nya 25-centare som besvärat honom i bilen. Gav den till henne. Till dig, sa han. Hon tittade på den. Som ett minne av dig. Som ett minne av i natt. Han tittade på klockan, reste sig upp. Nu sätter vi igång, sa han. Kapitel 16. De blev stående ett ögonblick i dunklet och tystnaden på den lilla parkeringsplatsen under Franklins upplysta fönster. Sedan gick Janny för att hämta Sherry crow sedeln i sin Mustang. Hon gav den till Cash. Cash låste upp handvinden och böjde sig in och lade den i spelaren. Sedan gav han bilnycklarna till Franklin. Franklin satte sig i förarsätet. Cash satte sig bredvid honom med sin M24 över knäna. Reacher, Helen Rodin och Anne Janney trängde ihop sig i baksätet. Sätt på värmen, sa Reacher. Cash slutade sig till vänster och knappade in maxtemperatur Franklin startade motorn, backade ut på gatan, vred på ratten och körde västerut. Sedan svängde han norrut. Motorhjulet var högt och färden skumpig. Värmaren kom igång och fläkten blåste hårt. Det blev varmt i kupén och sedan hett. De svängde västerut, svängde norrut, svängde västerut, svängde norrut längs rutnätet som löpte över fälten. Färden var en rad långa, monotona körsträckor i lagom fart som avbröts av kurvor i tvärvinkel. Sedan svängde de in i den sista kurvan. Franklin satte sig käpprakt bakom ratten och accelererade snabbt. Här är det, sa Jenny. Rakt fram, ungefär fyra och en halv kilometer. Sätt på musiken, sa Reacher. Låt åtta. Cash tryckte på knappen. Varje dag i en vindlande väg. Högre, sa Reacher. Cash skruvade upp volymen. Franklin körde vidare i 100 kilometer i timmen. Tre kilometer, ropade Jenny. Sedan en och en halv kilometer. Franklin körde vidare. Reacher stirrade ut genom rutan till höger. Såg fälten svepa förbi i mörkret. Då och då lystes de upp av ljuset från strålkastarna. Konstbevattningsspridarna roterade så långsamt att de såg ut att stå stilla. Det var disigt i luften. ljus, ropade Reacher. Franklin slog på helljuset. Musiken på högsta volym! ropade Reacher. Cash vred upp volymknappen hela vägen. Varje dag i en vindlande väg. 800 meter, skrek Jenny. Rutor, ropade Reacher. Fyra tummar tryckte på fyra knappar och alla fyra rutorna sänktes ett par centimeter. Het luft och hög musik söks ut i nattmörkret. Reacher stirrade åt höger och såg husets mörka kontur svepa förbi. Isolerad, avlägsen, fyrkantig, gedigen, massiv, Dunkelt upplyst inifrån. flackmark överallt överallt omkring. Den kalkstensbeströdda uppfarten. Blek. Mycket lång. Spikrak. Franklin trampade gasen i botten. Stoppskylt om 400 meter, skrek Jenny. Var beredda, ropade Richard. Showen kan börja. 100 meter, skrek Jenny. Dörrar ropade Reacher. Tre dörrar öppnades ett par centimeter. Franklin tvärbromsade, stannade precis på gränsen. Reacher och Janni och Helen och Cash strömmade ur. Franklin tvekade inte. Han accelererade igen, som om det bara var en vanlig mitt i natten-stoppskylt. Reacher och Janni och Cash och Helen borstade av sig och ställde sig tätt tillsammans mitt på vägen tills skenet från strålkastarna och ljudet från motorn och den bultande musiken försvann i mörkret i fjärran. Sakolov hade sett Hamvins värme på både den södra och den västra skärmen när den fortfarande befann sig ungefär 800 meter från huset. Svårt att inte göra det. Ett stort massivt fordon som kördes fort med långa plymer av het luft som strömmade ut ur öppna fönster. Vad fanns det att missa? På skärmen såg det ut som en flaskraket som flyger åt sidan. Sedan hörde han den också, rent fysiskt genom väggarna. Stor motor, hög musik. Vladimir kastade en blick åt hans håll. Förbipasserande, frågade han. Vi får se, sa Sakolov. Den saktade inte farten. Den ven förbi huset och fortsatte norrut. På skärmen strömmade hetta från den, som från en kapsel som återinträder i atmosfären. Genom väggarna hörde de musiken med samma dopplereffekt som från en ambulanssiren när den körde förbi. Förbipasserande, sa Sakolov. Något jävla arsel, sa Vladimir. Uppe på andra våningen hörde Tjenko den också. Han korsade ett tomt sovrum till ett fönster som vette åt väster och tittade ut. Såg en stor svart skepnad som körde i ungefär 100 km i timmen. Helljus, tända bakljus, musik som bultade och dunkade så högt att han hörde dörrpanelerna skallra på 200 meters håll. Den körde rytande förbi, saktade inte farten. Han öppnade fönstret och lutade sig ut och sträckte på halsen och såg bubblan av ljus fortsätta norrut i fjärran. Den försvann bakom den skelettlika härvan av maskineri i stenbrottet. Men den syntes fortfarande som ett sken som färdades genom luften. Efter 400 meter ändrade skenet färg. Rött nu, inte vitt. Bromsljus som lyste upp vid en stoppskylt. Skenet stannade en sekund. Sedan bleknade den röda färgen bort och skenet blev vitt på nytt och körde vidare, fort. Sessen ringde upp från våningen inunder. Var det han? Nej, Tjenko. Bara någon miljonärsgrabb som var ute och körde. Richie gick först i mörkret. Fyra människor på rad vid vägkanten med stenbrottets ståltrådstängsel till vänster om sig och vidsträckta cirkelrunda vetefält till höger på andra sidan vägen. Efter dieselmotorns rytande och musikens dunkande kändes tystnaden kompakt. Det fanns inget att höra förutom smattret från konstbevattningen. Reacher höjde handen och stoppade dem där staketet vek av i tvärvinkel- och löpte vidare österut. Stolpen i hörnet var dubbelt så tjock som de andra och förstärkt med vinklade stöttor. Gräset och ogräset vid vägrenen växte högt. Han gick fram och kollade utsikten. Han befann sig i rätt diagonal vinkel från husets nordvästra hörn. Han hade identiska, 45-gradiga synlinjer mot norra och västra fasaden. På grund av diagonalen var avståndet ungefär 300 meter. Sikten var mycket dålig. Månen sken svagt genom moln men förutom det fanns inget ljus alls. Han gick tillbaka, pekade på Cash, pekade på stolpens fot. Det här är din position, viskade han. Kolla huset. Cash gick fram och ställde sig på knä i ogräset. På två meters håll var han osynlig. Han knäppte på mörkersiktet och höjde geväret, förde det sakta från vänster till höger, uppifrån och ner. Tre våningar plus en källare, viskade han. Brant skiffertak, plankfasad, många fönster, en dörr synlig på västra sidan, inget skydd alls åt något håll. De har planat ut marken runt hela huset med bullrosor. ingen vegetation, du kommer att vara lika synlig som en skalbagge på ett lakan där ute. I Geväret fördes med stadig hand från vänster till höger. Under takfoten. En på norra sidan, en på västra. Vi kan förutsätta att detsamma gäller sidorna vi inte ser. Hur stora är de? Hur stora vill du att de ska vara? Stora nog för att du ska kunna träffa dem. Lustigkurre. Om de vore spionkameror i cigarettändare skulle jag kunna träffa dem härifrån. Okej, okay. hör på, viskade Reacher. Så här ska vi göra. Jag tar mig till min utgångspunkt. Sedan väntar vi alla på att Franklin kommer tillbaka till kontoret och fått igång kommunikationsnätet. Sedan tänker jag avancera. Om det inte känns bra beordrar jag eldgivning mot de där kamerorna. Jag ger orden och du skyddar dem. Två skott, pang-pang. Det kommer att sinka dem 10-20 sekunder. Svar nej, sa Cash. Jag avlossar inga skott mot en träbyggnad som vi vet innehåller en icke stridande gisslan. Hon är i källaren, sa Reacher. Eller på vinden. Du skulle skjuta mot takfoten. Precis. Hon är på vinden, hon hör eldgivning, hon kastar sig ner på golvet och det är exakt där jag siktar. Den enes tak är den andres golv. Kom igen, sa Reacher. Ta risken. Svar nej. Jag gör det inte. Herregud, Gunny. Du är en reglementshysterisk marinkårssoldat. Vet du det? Cash sa inte ett ord. Reacher tog några steg framåt igen och kikade runt hörnet på staketet. Tittade länge och väl och kom tillbaka. Okej, okay, sa han. Ny plan. Kolla bara de västra fönstren. Om du ser en mynningsflamma, riktar du nedhållande eld mot fönstret den syns i. Vi kan förutsätta att gisslan inte befinner sig i samma rum som prickskytten. Cash sa ingenting. Kan du åtminstone göra det? Du kanske redan är i huset? Jag tar risken. Medvetet risktagande. Okej. Okay. Helen kan bevittna mitt medgivande. Hon är advokat. Cash sa ingenting. Inte undra på att du kom trea, sa Reacher. Du måste bli lite järvare. Okej, okay, sa Cash. Om jag ser fientlig eldgivning besvarar jag den. Fientlig är nog den enda sort du kommer att se, eller hur? Eftersom du bara gav mig en jävla kniv. Armén, sa Cash. Minäller alltid om något. Vad ska jag göra? frågade Helen. Ny plan, sa Richard. Han rörde vid stängslet med handflatan. Huka dig ner, följ stängslet runt hörnet. Stanna mittemot huset. Håll dig nere, där kan de inte se dig. Det är för långt avstånd. Lyssna i mobilen. Om jag behöver en skenmanöver som distraherar dem ber dig springa en bit mot huset och sedan tillbaka igen i zigzag eller i cirkel, dit och tillbaka, väldigt fort. Bara så mycket att de ser en fläck som skymtar till på skärmen. Ingen fara. När de väl riktar ett gevär åt ditt håll är du tillbaka vid staketet. Hon nickade, sa inget. Och jag, frågade Ann Jenny. Du stannar kvar hos Cash. Du är etikpolisen. Om han får kalla fötter och inte vill hjälpa mig så ger du honom en omgång. Okay. Ingen sa något. Alla redo? frågade Reacher. Redo? sa de, den ena efter den andra. Reacher gick därifrån i mörkret på andra sidan vägen. Han fortsatte att gå. Bort från asfalten, över vägrenen, över fältets steniga rand, vidare rakt ut på fältet, hela vägen ut i den dyblöta grödan. Han väntade tills konstbevattningens spridare långsamt rullat runt och hunnit ifatt honom. Sedan vände han sig 90 grader och gick söderut med den, rakt under den i samma takt och lät det oupphörligt flödande vattnet regna ner över sig tills håret och kläderna och huden var genomvåta. Spridaren rullade vidare längs sin cirkelrunda bana och Reacher fortsatte rakt fram i vinkel mot den och gick ut på nästa fält. Väntade på att en ny spridare skulle nå fram till honom och gick sedan vidare under den i samma takt med armarna uppsträckta över huvudet för att få så mycket vatten över sig som möjligt. Sedan svängde spridaren bort och lämnade honom och han gick vidare för att leta rätt på nästa. När han till slut befann sig rakt utanför uppfartens mynning gick han helt enkelt i cirkel under den sista spridaren och väntade på att mobiltelefonen skulle vibrera. Som en människa som fångats i en monsun. Cash mobiltelefon vibrerade mot hans höft och han drog upp den och knäppte på den. Hörde Franklins röst, lågmäld och försiktig i örat. Rapportera in, tack, sa han. Cash hörde Helen säga, här. Jenny sa, här. De stod en meter bakom honom. Cash sa här. Sen hörde han Reacher säga här. Franklin sa okej, okay. ni hörs klart och tydligt allihop, bollen är er. Cash hörde Reacher säga ni. kolla huset. Cash höjde geväret och svepte med det från vänster till höger. Ingen förändring. Reacher sa jag är på väg. Sedan hördes inget förutom tystnad. Tio sekunder, tjugo, trettio, en hel minut, två minuter. Cash hörde Reacher fråga Gunny, ser du mig? Cash höjde geväret igen och svepte med det längs uppfarten, från dess mynning och hela vägen till huset. Svar nej, jag ser dig inte. Var är du? Ungefär 30 meter in. Cash rörde på geväret, uppskattade ungefär 30 meter från vägen och stirrade i mörkersiktet. Såg ingenting, ingenting alls. Bra jobbat soldat, fortsätt. Jenny kröp framåt, viskade Cash öra. Varför ser du honom inte? Därför att han är tokig. Nej, förklara det för mig. Du har mörkersikte. Eller hur? Det bästa som finns att få för pengar, sa Cash. Och det fungerar med värme, precis som deras kameror. Sedan pekade han åt höger. Men min gissning är att Reacher gick över fälten, så att han blev genomvåt. Vattnet kommer raka vägen upp från vattendepån. Iskallt. Så just nu har han nästan samma temperatur som omgivningen. Om inte jag kan se honom, kan inte de se honom heller? Smart, sa jenny. Modigt, sa Cash. Men i slutändan korkat. För han torkar för varje steg och blir varmare. Ritchie gick över den jordiga marken i mörkret. Tre meter söder om uppfarten. Inte fort, inte sakta. Skorna var genomvåta och fastnade i leran. Gled nästan av. Han var så kall att han darrade häftigt, vilket inte var bra. Att darra är en fysiologisk reaktion som värmer en kall kropp, fort. Och han ville inte bli varm, inte ännu. Vladimir hade fallit in i en rytm. Han stirrade på den östra skärmen i fyra sekunder, sedan den norra i tre. Öster, två, tre, fyra. Norr, två, tre. Öster, två, tre, fyra. Norr, två, tre. Han rörde inte på stolen. Lutade sig bara lite åt ena hållet. Sedan det andra. Bredvid honom hade Sakolov fallit in i en liknande rytm med söder och väster. Något annorlunda intervaller. Inte perfekt synkroniserade. Men lika effektiva, förmodade Vladimir. Kanske till och med effektivare. Sarkolov hade ägnat sig mycket åt övervakning. Prickskytten, 14 CDN. Reacher gick vidare. Inte fort, inte sakta. På kartan hade uppfarten sett ut att vara ungefär 200 meter lång. I verkligheten kändes den som en landningsbana på en flygplats. Rak som en spik, bred och lång. Lång, lång. Han hade gått i en evighet och hunnit mindre än halvvägs till huset. Han gick vidare, bara fortsatte att gå. Tittade hela tiden rakt fram. Höll blicken fäst på de mörka fönstren långt framför sig. Han märkte att det inte droppade vatten från håret längre. Han rörde med den ena handen vid den andra. Torra, inte varma, men inte längre kalla. Han gick vidare, han var frestad att springa. Sprang han skulle han komma fortare fram, men sprang han skulle han bli varmare. Han närmade sig den punkt där det inte längre fanns någon återvändo. Han befann sig mitt ute i ingenmansland. Och han darrade inte. Han satte mobilen till örat. Helen, viskade han. Jag behöver en över. Helen tog av sig sina högklackade skor och ställde dem prydligt bredvid varandra invid stängslet. Under ett absurt ögonblick kände hon sig som någon som lägger alla kläderna i en hög på stranden innan hon vandrar ut i vattnet för att begå självmord. Sedan satte hon händerna mot marken som en löpare i startblocken och sprang framåt. Sprang som en galning. Sex meter, nio, tolv och sedan tvärstannade hon och stod stilla vän mot huset med armarna utsträckta som en måltavla i form av mänsklig siluett. Skjut mig, tänkte hon. Snälla ni, skjut mig. Sedan blev hon rädd att hon verkligen menade det och vände om och sprang tillbaka i en vid zigzagslinga. Kastade sig ner och kröp längs stängslet igen tills hon hittade skorna. Vladimir såg något på den norra skärmen. Inget igenkännbart, bara en hastigt förbiflimrande, något tidsfördröjd fläck som smetades ut på grund av fosforteknologin. Men han böjde sig närmare i alla fall och stirrade på efterbilden. En sekund, två. Sakolov förnam avbrottet i rytmen och kastade en blick mot honom. Tre sekunder, Fyra. Räv, sa Vladimir. Jag såg den inte, sa Sakolov. Men förmodligen, ja. Den sprang sin väg igen. Okej, okay, i så fall. Sakolov vände sig mot sina egna båda skärmar igen. Kastade en blick på den västra, kollade den södra och föll in i rytmen igen. Cash hade egen rytm. Han svepte sakta med mörkersiktet åt sidan i den takt han gissade var en gående mans. Men var femte sekund svepte han det plötsligt fram och tillbaka för den händelse att hans uppskattning var felaktig. Under ett av de snabba svepen fick han se vad som såg ut som en blekgrön skugga. —Richer, jag ser dig, viskade han. Du är synlig soldat. Richer hördes i mobilen. Vad är du för mörkersikte på den där saken? Liten, sa Cash. Dyrt, eller hur? 3700 dollar. Måste vara bättre än en usel värmekamera. Cash svarade inte. Richard sa, hoppas jag i alla fall. Han gick vidare. Förmodligen det onaturligaste en människa kan tvinga sig själv att göra att med ett gevär riktat mot bröstkorgen gå långsamt och stadigt mot just den byggnad där någon stod beredd med ett gevär. Om Tjenko hade något vett alls skulle han vänta och vänta tills objektet befann sig ganska nära. Och Tjenko föreföll ha rätt mycket vett. 50 meter skulle vara bra. Eller 35, som avståndet från parkeringshuset. Tjenko var rätt skicklig på 35 meter. Det hade varit mycket uppenbart. Richard gick vidare. Drog upp kniven i fickan och drog den ur skidan och höll den i högra handen. Lågt och ledigt. Tog mobilen i vänstra och höll den tryckt mot örat. Hörde Cash säga, nu syns du klart och tydligt soldat. Du lyser som Polstjärnan. Det ser ut som om du har fattat eld. 40 meter kvar. 39 38 Helen, sa han. Gör om det. Han hörde hennes röst. Okej. Okay. Han gick vidare, höll andan. 35 meter. 34. 33. Han andades ut. Han gick envist vidare. 30 meter kvar. Han hörde flämtningar i örat. Helen som sprang. Han hörde Jenny fråga men inte i mobilens mikrofon. Hur nära är han? Hör det Cash vara? inte tillräckligt nära. Vladimir lutade sig framåt och sa, där är det igen. Han satte pekfingertoppen mot skärmen, som om beröringen skulle säga honom något. Sakolov kastade en blick på skärmen. Sakolov hade tillbringat betydligt mer tid vid skärmarna än Vladimir. Övervakning hade varit hans främsta uppgift. Hans och Raskins. Det där är inte en räv, sa han. Den är alldeles för stor. Han tittade i fem sekunder till. Fläcken svepte fram och tillbaka precis vid gränsen för kamerans räckvidd. Igenkännlig storlek, igenkännlig skepnad. Oförklarliga rörelser. Han reste sig upp och gick bort till dörren tog stöd mot karmen med händerna och ropar ut i tamburen. Tjenko! ropade han. ut! Bakom honom, på den västra skärmen, växte sig en fläck stor som en tumme större. Den såg ut som en figur i en målarbok för barn, där fälten fylls i enligt siffror, men i fluorescerande färger. Limegrön längs kanterna, sedan en rensa av kromgult men kärna av äldret. Tjenko korsade det tomma sovrummet och sköt upp fönstret så högt det gick. Sedan tog han några steg in i mörkret. På det sättet var han osynlig ner från marken och osårbar med undantag för om någon avlossade skott mot honom från andra våningen på en byggnad i närheten. Och det fanns inga byggnader i närheten. Han knäppte på mörkesiktet och höjde geväret. Delade in skottfältet i sektorer. Den öppna terrängen 200 meter bort. Uppåt och nedåt. Vänster till höger. Han såg en kvinna. Hon sprang som en galning. Varfota. Till vänster och till höger. Som om hon dansade eller låtsades spela fotboll. Tjenko tänkte. Vad? Han kramade igenom avtryckarens förtryck och försökte förutse hennes nästa pirouette. Försökte gissa var hennes bröstkorg skulle befinna sig en tredjedel sekund efter det att han avlossat skottet. Han väntade. Sedan slutade hon röra sig. Hon stod blickstilla vänd mot huset med armarna utsträckta som en måltavla i form av mänsklig siluett. Jenko kramade avtryckaren. Sedan förstod han. Han gick tillbaka ut i gången. Skenmanöver, skrek han. Skenmanöver! Cash såg mynningsflamman och ropade. Skott avlossat! Och svepte med ett ryck mörkesiktet mot norra fönstret. Den nedre glasrutan var uppskjuten. Den övre gick inte att skjuta upp. Ingen mening med att sätta ett skott i öppningen. Den uppåtgående banan skulle garantera en miss, så han sköt mot glaset. Han tänkte att om han kunde låta glassplittret regna in skulle han kanske förstöra natten för någon. Sakolov tittade på den vansinniga värmebilden på Vladimirs skärm när han hörde Tjenkos skott och varningsrop. Han kastade en blick över axeln mot dörren och vände sig mot södra skärmen. Ingen där. Sedan hörde han svarselden och glas som krossades på översta våningen. Han sköt sig bakåt från bordet och gick bort i dörren. Är du okej? Okay? ropade han. Skärman man över? ropade Tjenko tillbaka. Måste det vara? Sackolov vände sig om och kollade alla fyra skärmarna. Mycket noggrant. Nej, ropade han. Svar nej. Avgjort inget på väg. Reacher rörde vid husets framsida. Gammal plankfasad, målad flera gånger. Han befann sig tre meter söder om uppfarten, tre meter söder om ytterdörren. Nära ett fönster till ett mörkt, tomt rum. Fönstret var en hög rektangel med en nedre fönsterruta som gick att skjuta upp bakom den övre fönsterutan. Kanske gick den övre fönsterrutan att skjuta ned över den nedre fönsterrutan också. Reacher visste inte vad stilen kallades. Han hade sällan bott i hus och aldrig ägt Skjutfönster? Dubbelfönster? Han var inte säker. Huset var mycket äldre än det hade sett ut på håll. Kanske hundra år. Hundra år gammalt hus. Hundra år gammalt fönster men hade fönstret fortfarande en hundra år gammal hake. Han pressade kinden mot den undre fönsterrutan och kisade uppåt. Han såg inget, för mörkt. Sedan hörde han eldgivning. Två skott, ett på nära håll, ett på långt håll, glas som krossades. Sedan hörde han Cash i örat. Helen, är du okej? Okay? Han hörde inget svar. Cash frågade igen. Helen? Helen? Inget svar. Reaches stoppade mobilen i fickan, körde in knivbladet i springan där den nedre delen av den övre fönsterrutan sköt ut över den övre delen av den undre fönsterrutan. Han förde bladet från vänster till höger. Långsamt, omsorgsfullt, kände efter en hake. Han hittade en precis i mitten. Knackade lätt på den. Det kändes som en kraftig mässingshake. Den skulle svänga 90 grader in i och ut ur en hållare. Men åt vilket håll? Han tryckte på den från höger till vänster. Bergfast. Han drog ut kniven och körde in den igen ett par centimeter vänster om mitten. Svepte med den tills han hittade haken igen tryckte på den från vänster till höger. Den rörde på sig. Han tryckte hårt på den och den for ur hållaren med en smäll. Lätt! Han sköt upp den undre fönsterutan och rullade över fönsterbrädet in i rummet. Cash drog sig framåt och svepte med geväret 90 grader tills det var riktat rakt österut längs stängslet. Han stirrade genom mörkesiktet. Såg ingenting. Han tog beteckning igen. Satte mobilen till örat. Helen, viskade han. Inget svar. Reacher gick igenom det tomma rummet till dörren. Den var stängd. Han lade örat mot den, lyssnade spänt, hörde ingenting. Han tryckte ner dörrhandtaget, långsamt, försiktigt öppnade dörren mycket långsamt, lutade sig ut, kollade rummet utanför. En hall. Tom. Det strömmade ljus genom en dörröppning, fyra och en halv meter till vänster om honom. Han gjorde en paus, lyfte en fot i taget och torkade av sulorna mot byxbenen. Torkade av handflatorna. Han tog ett enda steg. Testade golvet, inte ett ljud. Han gick framåt, sakta. Tyst. Båtskor. Bra till något. Han höll sig tätt in till väggen där golvet var som starkast. Han stannade en meter från dörröppningen där ljuset strömmade ut. Tog ett andetag. Gick vidare. Ställde sig i dörröppningen. Han tittade på två killar bakifrån. De satt bredvid varandra med ryggen mot honom vid ett långt bord. Stirrade på TV-skärmar. På spöklika gröna bilder av mörker. Till vänster Vladimir. Till höger en kille han aldrig sett förut. Sakolov. Måste det vara. Till höger om Sakolov, en meter ifrån honom, låg ett handelvapen längst ut vid bordets ände. En smith Wesson, modell 60. Den första revolven av rostfritt stål som någonsin tillverkats någonstans i världen. Två och en halv tums pipa, fem skjutare. tog ett långt, tyst steg in i rummet. Gjorde en paus. Höll andan. Vände på kniven i handen. Höll bladet två och en halv centimeter från spetsen mellan tumvarken och pekfingrets första led. Höjde armen. Krökte den bakom huvudet. Knyckte till. Kastade kniven. Den träffade Sakolov i nacken och begravdes en halv decimeter. Vladimir kastade en blick åt höger, mot ljudet. Reacher var redan på väg. Vladimir kastade en blick bakåt. Såg honom. Föste sig bort från bordet och reste sig till hälften. Reacher såg honom beräkna avståndet till revolven. Såg honom bestämma sig för att försöka hämta den. Reacher ställde sig i vägen för hans tjurrusning och duckade undan hans vänsterkrok och begravde axeln i bröstet på honom och slog båda armarna om hans rygg och ryckte upp honom från golvet. Lyfte honom bara rakt upp och vände honom bort från bordet och kramade åt. Bästa sättet att döda en kille så stor som Vladimir tyst var att helt enkelt krossa honom till döds. Inga slag, inga skott, inget oväsen. Så länge hans armar och ben inte kom åt någonting fast, skulle det inte höras ett ljud. Inga rop, inga skrik, bara ett långdraget, ansträngt, knappt hörbart, tuberkulöst ljud när han andades ut det sista andetag han dragit, för att aldrig mer dra ett nytt. Reacher höll Vladimir tre decimeter ovanför golvet och kramade åt med hela sin styrka. Han krossade Vladimirs bröstkorg med en björnkram så fruktansvärd och utdragen och kraftfull att ingen människa kunde ha överlevt den. Vladimir hade inte väntat sig den. Han hade trott att detta var någon slags inledning, inte själva föreställningen. När han förstod det blev han galen av panik. Han slog desperat trummande Richard i ryggen och sparkade med fötterna mot hans smalben. Korkat, tänkte Reacher. Du förbrukar bara syre. Och du får inget mer, kompis. Tro mig. Hans grepp hårdnade. Krossade hårdare och hårdare och sedan hårdare i en hjärtlös sublimal rytm som sa mer och mer och mer. Han skar tänder. Hjärtat bultade. Musklerna svällde tills de var stora och hårda som flodstenar och det började verka i dem. Han kände Vladimirs bröstkorg röra på sig. Klick. Gå isär, spricka, krossas. Och den sista resten luft tryckas ut ur hans svältfödda lungor. Sakolov rörde på sig. Reacher vacklade under Vladimirs tyngd. Vände sig klumpigt om på ena benet sparkade till och träffade knivskaftet med klacken. Sakolov slutade röra på sig. Vladimir slutade röra på sig. Reacher bibehöll full press i ytterligare en hel minut. Sedan slappnade han sakta av och böjde sig ner och la varligt kroppen på golvet. Satte sig på huk, flämtade häftigt, kollade om det fanns någon puls. Ingen puls. Han reste sig upp och drog kashkniv kniv ur Sakolovs nacke och han skar halsen av Vladimir från öra till öra. För Sandy, tänkte han. Sedan vände han sig om och skar halsen av Sakolov också. För säkerhets skull. Blodet flödade ut över bordsskivan och droppade ner på golvet. Det sprutade inte, bara rann. Sakolovs hjärta hade redan slutat slå. Reacher satte sig på huk igen och torkade av bladet på Vladimirs skjorta. Ena sidan, sedan den andra. Han drog upp mobilen ur fickan. Hörde Cash säga Helen! Han viskade ”Vad händer?” Cash svarade ”Vi blev beskjutna. Jag hör inte av Helen.” Jenny, ta det till vänster”, sa Reacher. ”Leta rätt på henne.” ”Franklin! Är du där? Franklin sa, här. Var beredd att ringa ambulans, sa Reacher. Cash frågade, var är du? I huset, sa Reacher. Motstånd? Resultatlöst, sa Reacher. Var kom skottet ifrån? Norra fönstret på andra våningen, vilket är vettigt rent taktiskt. De har posterat prickskytten där uppe. De kan ge honom anvisningar efter vad de ser på skärmarna. Inte nu längre, sa Richard. Han stoppade mobilen i fickan igen, plockade upp revolven, kollade cylindern. Den var fulladdad. Fem Smith Wesson 38 specials. Han gick ut i hallen med kniven i högra handen och revolven i den vänstra. Började leta efter källardörren. Cash hörde Jani tala för sig själv när hon smög bortåt till vänster om honom. Lågmäld röst, men tydlig. Som under ett referat av pågående händelser. Hon sa, jag är på väg österut nu, håller mig nedhukad, tätt intill stängslet i mörkret. Jag letar efter Helen Rodin. Vi vet att hon sköt mot henne, nu svarar hon inte på sin mobil. Vi hoppas att hon är okej, okay men det är oroliga för att hon inte är det. Cash lyssnade tills han inte kunde höra henne längre. Skakade förvirrad på huvudet. Sen satte han ögat mot mörkesiktet och övervakade huset. Rosemary Barr var inte i källaren. Det tog Richard mindre än en minut att med fullständig säkerhet förvisa sig om det. Den var ett stort öppet utrymme. Unket. Dunkelt upplyst, utan skiljeväggar och fullständigt tomt med undantag av grunderna till de tre skorstenarna av tegel. Reacher stannade till vid proppskåpet. Han var frästad att vrida om strömbrytaren. Men Tjenko hade mörkesikte Och det hade inte han. Så han smög bara tillbaka upp för trappan. Johnny hittade Helen Rodins skor genom att bokstavligt talat snubbla över dem. De stod prydligt sida vid sida in vid stängslet. Högklackade svarta lackskor som blänkte en aning i det svaga månskenet. Janni sparkade till dem av misstag och hörde ljudet av tomma skor. Hon böjde sig ner och plockade upp dem. Hängde dem i stängslet, i klackarna. Helen, viskade hon. Helen, var är du? Sen hörde hon en röst. Här! Var? Här! Fortsätt framåt! Jenny gick vidare. Fick syn på en svart skepnad som låg ihopkrupen tätt intill stängslet. Jag tappade mobilen, sa Helen. Hittade den inte? Är du okej? Okay. Han missade mig. Jag skuttade runt som en galning. Men kulan kom verkligen nära. Jag blev rädd. Jag bara släppte mobilen och sprang. Helen satte sig upp. Janni satte sig på huk bredvid henne. Titta, sa Helen. Hon hade något i handflatan. Något blankt. Ett mynt. En 25-centare, ny och blank. Vad är det? sa Janni. En 25-centare, sa Helen. Jaha. Richard gav den till mig. Helen låg. Jenny såg hennes vita händer i månskenet. Reacher smög genom hallen, öppnade dörrar och genomsökte rum till höger och vänster där han gick. De var tomma allihop, oanvända. Han stannade till vid trappans fot, gick baklänges in i ett tomt 20 kvadratmeter stort utrymme som en gång i tiden kanske varit en salong hukade sig ner och la kniven på golvet och drog upp mobilen. Jenny, viskade han. Cash svarade. Är du med oss igen? Jag hade mobilen i fickan. Jenny hittade Helen, hon är okej. Okay. Bra. Källaren och bottenvåningen är genomsökta. Jag tror att du hade rätt trots allt. Rosemary måste vara på vinden. Ska du gå upp nu? Jag blir nog tvungen. Antal stupade? Två hittills. Många kvar där uppe alltså. Jag ska vara försiktig. Klar slut. Richer stoppade mobilen i fickan igen och plockade upp kniven från golvet, reste sig upp och smög ut i tamburen. Trappan låg i husets bakre delar. Den var bred med låga trappsteg och svängde tvärt Ganska praktfull. Det fanns en bred avsats halvvägs upp där trappan vek av i 90 graders vinkel. Han gick upp för den första halvan baklänges. Det var förnuftigare. Han ville gärna se om det stod någon i gången på första våningen och tittade ner över räcket. Han höll sig tätt in till väggen. Om trapporna överhuvudtaget knarrade så knarrade de mest i mitten på trappstegen. Han gick långsamt, kände sig för med klackarna, placerade försiktigt och långsamt fötterna på trappstegen. Och tyst. Båtskol. Bra till något. Efter fem trappsteg uppåt och baklänges var hans huvud ungefär i jämnhöjd med golvet på första våningen. Han höjde revolven, tog ett steg till. Nu såg han hela gången. Den var tom. Det var ett tyst mattbelagt utrymme upplyst av en enda svag glödlampa. Inget att se, förutom stängda dörrar. Tre på vardera sidan. Han andades ut och tog sig upp till avsatsen. Hasar åt vänster och smög upp för den andra halvan av trappan. Framlänges. Kom upp till dess krön. Fortsatte längs gången. Och nu då? Sex stängda dörrar. Vem befinner sig var? Han gick sakta mot husets främre delar. Lyssnade vid den första dörren, hörde ingenting. Han gick vidare. Hörde ingenting vid den andra dörren. Gick vidare igen, men innan han nådde den tredje dörren hörde han ljud från våningen ovanför. Ljud som hördes genom golvet. Ljud som han inte förstod. Glidande, skrapande, knastrande ljud som upprepades rytmiskt med ett enda lätt fotsteg i slutet av varje sekvens. Glidande, skrapande, knastrande, ett steg. Han stelade upp mot taket. Sedan öppnades den tredje dörren och Grigor Linsky kom ut rakt framför honom i gången och stelnade till. Han var klädd i sin välbekanta dubbelknäppta kostym. Grå, kantiga axlar, byxor med slag. Reacher högg honom i halsen. Omedelbart, instinktivt med höger handen. Han begravde bladet och drog det åt vänster. Skär av luftstrupen. Han steg åt sidan för att undvika fontänen av blod. Grep bakifrån tag under Linskis armhålor och släpade in honom i rummet som han hade kommit ut från. Det var ett kök. Linski hade kokat te. Reacher släckte gaslågorna under pannan, la revolvern och kniven på diskbänken, böjde sig ner och tog Linskis huvud i ett hårt grepp mellan händerna och vred åt vänster och sedan med ett häftigt ryck åt höger. Bröt nacken. Smällen var hög nog att oroa sig för. Det var mycket tyst i huset. Richard plockade upp revolven och kniven och lyssnade vid dörren. Han hörde ingenting förutom glidande, skrapande, knastrande, ett steg. Glidande, skrapande, knastrande, ett steg. Han gick tillbaka ut i gången. Sedan förstod han. Glas. Cash hade besvarat elden genom Tjenkos strategiska observationsplats vid fönstret, som vette norrut och hade likt alla skickliga prickskyttar försökt åstadkomma största möjliga skada med sitt enda skott. Och Tjenko i sin tur höll sin omgivning i operationellt skick. Han svepte undan det krossade glaset. Det var 25 chans att han skulle bli tvungen att fatta post och vid fönstret igen och han ville att passagen genom rummet skulle vara fri. Glidandet, skrapandet, knastrandet, ett steg. Han svepte ihop glaslittret med ena sidan av foten, i en hög. Sedan tog han ett steg framåt för att svepa ihop mer glasblitter. Han skulle vilja ha en halv meter bred passage genom rummet, utan risk för att halka eller kana. Hur långt hade han kommit? Reacher smög upp för nästa trappa. Den var identisk med den förra. Bred, låga trappsteg, svängde i en 90-gradig vinkel. Han gick baklänges uppåt, lyssnade spänt, glidande, skrapande, knastrande ett steg. Han korsade avsatsen, fortsatte uppåt framlänges Gången på andra våningen såg ut som den första, men var inte mattbelagd, bara naket plankgolv. Det stod en stol med rak rygg mitt i gången. Alla dörrarna var öppna. Norr låg till höger. Reacher kände nattluften strömma in. Han höll sig tätt in till väggen, smög vidare. Ljuden blev högre. Han tryckte sig tätt in till väggen, tog ett andetag, vred sig långsamt helt om och gick till vänster, in i en dörröppning. Tjenko befann sig tre och en halv meter bort med ryggen mot honom, vänd mot fönstret. Den undre fönsterrutan hade skjutits upp bakom den övre fönsterrutan. Båda fönsterrutorna var sönderskjutna. Det var kallt i rummet. Golvet var täckt av glasplitter. Tjenko svepte bort glasplitter i en passage från dörren till fönstret. Han hade ungefär en meter kvar. Hans gevär stod lutat mot väggen, två meter ifrån honom. Han gick framåt hukad, tittade ned, koncentrerade sig på uppgiften. Det var en viktig uppgift. Att kana på en glasbit kunde kosta honom värdefull tid i en eldstrid. Tjenko var disciplinerad och hade bara tio sekunder kvar att leva. Reacher körde ner kniven i fickan så att högra handen blev ledig. Knöt och öppnade den. Tog ett steg framåt. Gick bara tyst och sakta längs den passage som Tjenko hade åstadkommit. Fyra tysta steg. Tjenko Fernande. Han rätade på ryggen. Reacher grep tag runt hans hals bakifrån, med ena anden. Ett hårt grepp. Tog ett ytterligare långt snabbt steg och föste med rak arm Tjenko framåt och kastade ut honom genom det öppna fönstret med huvudet före. Jag varnade dig viskade han ut i mörkret där nedanför. Du skulle ha skjutit mig när du hade chansen. Sedan tog han upp mobilen. Gunny, viskade han. Här? Fönstret på andra våningen, som du riktade svarsäl mot. Ser du det? Jag ser det. En kille ramlade just ut. Om han reser sig upp, skjut honom. Sedan stoppade han mobilen i fickan och gick för att leta efter vindstörren. Han hittade Rosemary Bar helt oskadd. Hon satt upprätt på vindsgolvet. Fötterna var ihoptejpade, handlederna var ihoptejpade och hon hade tejp för munnen. Reacher hade pekfingret mot läpparna Hon nickade. Han skar upp tejpen med den blodfläckiga kniven och hjälpte henne på fötter. Hon vacklade till. Sedan skakade hon på sig igen och nickade knyckigt. Sedan log hon. Reacher förmodade att den skräck hon känt och vad hon än kände nu hade neutraliserats av någon slags stålhård beslutsamhet att hjälpa sin bror. Om hon överlevde skulle han överleva. Den föresatsen hade fått henne att kämpa vidare. Är de borta? viskade hon. Alla utom Raskin och Sessen, viskade Reacher till svar. Nej, Raskin begick självmord. Jag hörde dem prata. Sessen tvingade honom till det. För att han lät dig stjäla hans mobil. Vad är det troligaste att Sessen är? Han är i vardagsrummet nästan hela tiden. Första våningen. Vilken dörr? Sista till vänster. Okej. Okay. Stanna här, viskade Richard. Jag ska hämta honom och komma tillbaka hit. Jag kan inte stanna här. Du måste få ut mig. Han gjorde en paus. Okej. Okay. Men du måste vara mycket tyst och titta inte åt höger eller vänster. Varför inte? Döda människor. Det gläder mig, sa hon. Reacher höll henne i armen och ledde henne ner för vindstrappan till gången på andra våningen sedan fortsatte han ensam ner till första våningen. Allt var stilla. Den sista dörren till vänster var fortfarande stängd. Han vinkade ner henne. De gick runt kröken i trappan tillsammans och satte kurs mot bottenvåningen. Till husets främre delar. Till det rum han hade tagit sig in genom. Han hjälpte henne över fönsterbrädet och ut genom fönstret, ner på marken. Han pekade. Följ uppfarten till vägen, sa han. Sväng till höger. Jag ser till de andra att du är på väg. Det finns en svartklädd kille med gevär där borta. Han är en av oss. Hon stod stilla ett ögonblick. Sedan böjde hon sig ner, drog av sig sina lågklackade skor, tog dem i händerna och började springa av bara helvete Rakt västerut, över den jordiga marken, mot vägen. Reacher tog upp sin mobil. Ganny viskade han. Här. Rosemary Barr är på väg till dig. Enastående. Samla ihop de andra och möt henne på halva vägen. Det behövs ingen vidare övervakning med mörkesikte. Bibehåll beredskapen. Jag hör av mig. Klart slut. Reacher stoppade ner mobilen. Gick tillbaka genom det tysta huset för att leta rätt på Sessan. Kapitel 17 I slutändan handlade det om att vänta. Den som väntar på något gott, väntar aldrig för länge. Eller något ont. Reacher smög tillbaka upp på första våningen. Den sista dörren till vänster var fortfarande stängd. Han smög in i köket. Lindskij låg på golvet, på rygg i en blodpöl. Reacher tände gasplattan under pannan igen. Sedan gick han ut i gången. Gick tyst i husets främre del och lutade sig mot väggen på andra sidan sista dörren till vänster. Och väntade. Vattnet började koka efter fem minuter. Visslan gjorde till en början lågt och stilla och sedan steg tonhöjden och volymen till full styrka. Inom tio sekunder gengöd ett sinnessjukt tjut på hela första våningen. Tio sekunder senare öppnades dörren till höger om Reacher. En liten man steg ut. Reacher lät honom ta ett steg framåt och snodde honom sedan runt och tryckte hårt smith 60 mot hans hals och stirrade. Sessan. Han var en bred, uråldrig, förverkt, kutryggig, illa medfaren gammal man. En vålnad, knappt mänsklig. Han var täckt av likbleka ärr och fläckar av missfärgad hud. Ansiktet var fårat och degigt och sköd av raseri, hat och grymhet. Han var obeväpnad. Hans stympade händer för för att inte kunna hålla ett vapen. Reacher tvingade honom bort längs gången, ut i köket, baklänges, spisen. Oväsendet från pannan var outhärdligt. Reacher släckte gasplattan med vänstra handen. Sedan släppte han tillbaka sessen mot vardagsrummet. Ljudet från pannans vissla dog bort, som en flygsiren som sakta slutade tjuta. Det blev tyst i huset igen. Det är över, sa Reacher. Du förlorade. Det är aldrig över, sa Sessen. Skrovlig röst, lågmäld, guttoral. Gissa en gång till, sa Reacher. Han höll smithen hårt tryckt mot sesens hals. För lågt och för nära för att sesen skulle se den. Han spände hanen. Långsamt, omsorgsfullt, stadigt, högljutt. Klick, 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 crunch. Ett omisskännligt ljud. Jag är 80 år gammal, sa Sessen. Jag bryr mig inte om ifall du är hundra, sa Reacher. Du dör i alla fall. Idiot, svarade Sessen. Jag menade att jag har överlevt mycket värre typer än du, sedan långt innan du föddes. Ingen är värre än jag. Inbillar inget. Du är nolla. Tror du? sa Reacher. Du levde i morse och du lever inte i morgon, efter 80 år. Det betyder att jag är mer än en nolla, eller hur? Inget svar. Det är över, sa Richard. Tro mig. Lång och vindlande väg, okej, okay, det förstår jag, men här slutar vägen. Måste hända någon gång. Inget svar. Vet du när jag fyller år? frågade Richard. Naturligtvis inte. I oktober? Vet du vilken dag? Självklart inte. Du kommer att få veta det på ett obehagligt sätt. Jag räknar i huvudet. När jag når min födelsedag kramar jag avtryckaren. Han började räkna i huvudet. Första, andra. Han mötte sessens blick. Femte, sjätte, sjunde, åttonde. Inget svar. Tionde, elfte, tolfte. Vad vill du? frågade sessen. Försöker vinna tid. Jag vill prata, sa Richard. Prata? Den tolfte, sa Richard. Så länge stod du ut. Sedan går du upp. Vet du varför? För att du vill överleva. Det är den djupaste instinkt du har, uppenbarligen. Hur skulle du annars ha blivit så gammal som du är? Det är förmodligen en djupare instinkt än jag ens kan förstå. En reflex, en vana. Kasta tärningen, hålla sig vid liv, göra nästa drag, ta nästa risk. Det finns i ditt DNA. Det är vad du är. Och, så nu har vi en tävling, vad du är mot vad jag är. Och vad är du? Jag är killen som just kastade ut Tjenko genom ett fönster på andra våningen. Efter att ha krossat mig till döds med mina bara händer. För jag gillar inte vad de gjorde med oskyldiga människor. Så nu måste du mäta ditt starka begär att överleva mot mitt starka begär att skjuta dig i huvudet och pissa i kulhålet. Inget svar. Ett skott, sa Reacher. I huvudet. Ljuset slocknar. Det är ditt val. En dag till, en ny tärning att kasta. Eller inte? Hur blir det? Han såg beräkningen i Cessens blick. Bedömning, utvärdering, spekulation. Jag skulle kunna kasta dig för trappan, sa Reacher. Du skulle kunna kravla bort och ta dig en titt på Vladimir. Jag skar halsen av honom efteråt, bara för att det var kul. Det är vad jag är. Så tro inte att jag inte menar vad jag säger. Jag kommer att göra det och sova sött under resten av mitt liv. Vad vill du? Frågade sessen igen. Ha hjälp med ett problem. Vad då för problem? Det finns en oskyldig man som jag måste få ut från fängelseavdelningen på sjukhuset. Så du måste berätta sanningen för en kommissarie som heter Emerson. Sanningen, hela sanningen och ingenting annat än sanningen. Du måste peka ut Tjenko som den som sköt och Vladimir som den som dödade flickan. Och vem det nu var som röjde Ted Archer ur vägen. Och tala om vad mer ni har gjort. Alltsammans. Inklusive hur du och Linsky organiserade alltihop. En glimt i Sessens ögon. Meningslöst. Jag skulle få dödsstraff. Ja, det skulle du, sa Richard. Det är ett som en jävligt säkert. Men du skulle fortfarande vara vid liv i morgon och i övermorgon och dagen därefter. Man kan överklaga hur länge som helst här. Processen pågår i evighet. Tio år ibland. Du kan ha tur. Rättegången kan bli ogiltig förklarad. Du kanske lyckas rymma ur fängelset. Du kanske blir benådad. Det kanske blir revolution eller jordbävning. Osannolikt. Mycket. Sa Men är det inte vad du är? Någon som tar det sista lilla fragmentet av en chans för att få leva en minut till? I motsats till ingen chans alls? Inget svar. Du har redan svarat med en gång, sa Richard. När du slutade med födelsedagsleken vid den 12 oktober. Det var rätt fort. Oktober har 31 dagar. Sannolikhetskalkylen säger att du skulle ha klarat dig till och med femtonde eller sextonde. En spelare skulle ha väntat till en tjugonde. Men du tog dig inte förbi den tolfte. Inte för att du är feg. Det kan ingen anklaga dig för. Men för att du är en överlevare. Det är vad du är. Vad jag vill ha nu är en bekräftelse i praktiken. Inget svar. Trettonde, Sa Reacher. Fjortonde. Femtonde. Sextonde. Okej, okay, sa Sessen. Du vinner. Jag ska prata med kommissarien. Reacher tryckte med Smithen upp honom mot väggen i gången. Drog upp mobilen. Gunny. Här. Kom in allihop. Jag öppnar dörren. Och Franklin. Väck de där typerna som vi pratade om förut. Telefonförbindelsen bröts. Franklin hade stängt av kommunikationsnätet för att ringa samtalen. Reacher knöt ihop Sessens handleder och fotleder med sladdar ryckta ur bordslampor och lämnade honom på vardagsrumsgolvet. Sedan gick han ner på bottenvåningen, kastade en blick in i övervakningsrummet. Vlarmi låg på rygg i en sjö av blod. Ögonen var öppna. Det var halsen också. Reacher såg ben. Sakolov satt hopsjunken med ansiktet mot bordet. Hans blod hade runnit ut överallt. En del av det måste ha trängt in i elektroniken, för den södra skärmen hade slocknat. De tre andra skärmarna lyste fortfarande med grönaktigt spöklikt ljus. På västra skärmen syntes fyra gestalter på uppfarten. Gula kanter, röda mittpartier. Tätt tillsammans. På väg mot huset, fort. Reacher släckte ljuset och stängde dörren till rummet. Gick vidare genom hallen och öppnade ytterdörren. Jenny steg in först, sedan Cash. Sedan Rosemary, sedan Helen. Hon var barfota och bar skorna i handen. Hon var täckt av lera. Hon stannade i dörröppningen och gav Reacher en hård kram. Kramade honom en lång stund och gick sedan vidare. Vad är det som luktar? frågade Jenny. Blod, sa Cash, och andra kroppsvätskor av olika slag. Är de döda allihop? Alla utom en, sa Reacher. Han gick före upp på första våningen. Hejdade Rosemary utanför vardagsrummet. Sesen är där inne, sa han. Är det okej okay för dig att träffa honom? Hon nickade. Jag vill träffa honom, sa hon. Jag vill ställa en fråga till honom. Hon gick in i vardagsrummet. Sesen låg på golvet där Richard hade lämnat honom. Rosemary stod höjd över honom. Tyst, värdig, inte skadeglad. Bara nyfiken. Varför? Sa hon. Jag menar, i viss mån förstår jag vad du ansåg att du måste göra. Ur din sjuka synvinkel. Men varför lät du inte bara att och göra det från motorvägen? Varför var du tvungen att sätta dit min bror? Sessen svarade inte. Han bara stirrade rakt ut i tomma luften och såg någonting. Men förmodligen inte Rosemary Bar. Psykologi sa Reacher. Hans? Vår? Allmänhetens? Hur då? Det måste finnas en historia, sa Richard, Nej, det fanns en historia och han måste kontrollera vad den handlade om. Om han gav oss en skytt så skulle historien handla om skytten. Utan skytt skulle det ha handlat om offren. Och om historien handlat om offren skulle för många frågor ha ställts. Så han offrade James. Det är sånt han gör. Listan är lång. Varför? Ett dödsfall är en tragedi. En miljon är statistik. Josef Stalin, sa Gianni. Reacher sparkade undan Sessen och drog bort soffan en dryg meter från fönstret. Grep tag i Cessons krage och drog upp honom och dumpade honom i ena änden. Fick honom att sitta upprätt mot armstödet. Vårt stjärnvittne, sa han. Han sa åt Cash att sätta sig på fönsterbrädet bakom soffan. Sa åt Jenny att gå och hämta tre matsalstolar. Sköt töljer mot sidoväggarna. Jenny kom tillbaka tre gånger, släpande på en stol varje gång. Reacher ställde dem i en rad framför soffan. Det slutade med ett fyrkantigt möbelarrangemang. Soffa, matsalstolar, fåtöljer vid sidorna. Hans kläder var nästan torra, bara lite fukt där sömmarna var tjocka. Han drog fingrarna genom håret, slätade till det. Tittade på klockan, nästan fyra på morgonen. Minst motstånd har med biorytmer att göra. Nu väntar vi, sa han. De väntade mindre än en halvtimme. Sedan hörde de bilar långt bort på vägen. Däck mot asfalt, motorljud, avgasrör. Ljuden tilltog i styrka. Bilarna saktade farten. De körde över den krasande kalkstenen på uppfarten. Fyra stycken. Reacher gick ner på bottenvåningen och öppnade dörren. Såg Franklins svarta Suburban. Såg Emerson glida ur en grå Crown Victoria. Såg en kompakt kvinna med kort mörkt hår stiga ur en blå Ford Taurus. Donna Bianca, förmodade han. Han såg Alex Rodin stiga ur en silverfärgad BMW. Rodin låste den med fjärrkontrollen. Han var den enda som gjorde det. Reacher steg åt sidan och lät dem samlas i hallen. Sedan visade han dem upp till första våningen. Han placerade Alex Rodin och Donna Bianca och Emerson på matsalstolarna, Från vänster till höger. Han placerade Franklin i en fåtölj bredvid Jenny. Rosemary Barr och Helen Rodin satt i fåtöljer på andra sidan rummet. Helen såg på sin far. Han såg på henne. Cashar på fönsterbrädet. Reacher gick bort till dörröppningen och lutade sig mot dörrposten. Dags att börja tala, sa Reacher. Sessen satt tyst. Jag kan skicka iväg de här människorna igen, sa Reacher. Lika lätt som jag kallade hit dem. Sedan började jag räkna igen. Vid den sjuttonde. Sessen suckade. Började tala. Långsamt till en början och sedan fortare. Han berättade en lång historia. Så lång och invecklad att den blev förvirrande. Han undslapp sig detaljer om tidigare brott som inte hade med saken att göra. Sen kom han till anbudsprocessen för att få kommunens kontrakt. Han namngav den tjänsteman han hade mutat. Det handlar inte bara om pengar. Där det hade funnits flickor med i bilden också, tillhandahållna i små grupper i en karibisk villa. Några av dem var mycket unga. Han pratade om Ted Arches raseri, hans två år långa undersökning, hur han kommit sanningen nära. Han beskrev bakhållet en måndagsmorgon. De hade använt sig av Jeb Oliver. Den röda Dodge RAM-pickupen hade varit hans belöning. Sedan gjorde Cessen en paus, bestämde sig, fortsatte. Han redogjorde för det snabba beslutet att bli av med Olin Archer två månader senare, när hon började bli farlig. Han berättade om Tjenkos list, den hastiga men noggranna planeringen, sättet på vilket de lockade James Barr i vägen med ett löfte om en träff med Sandy Dupree, han redogjorde för hur man inte längre haft någon användning för Jab Oliver. Han talade om var de kunde hitta hans kropp. Han berättade om hur Vladimir dödat Sandy i ett försök att få stopp på Reacher. Sammantaget talade han i mer än en halvtimme med händerna bakbundna och sedan tystnade han plötsligt och Reacher såg beräkningen i hans blick. Han tänkte redan på nästa drag Nästa tärningskast. Ogiltig förklarad rättegång. Rymning. Överklagandet i tio år. Det blev tyst i rummet. Donna Bianca sa Otroligt. Richard sa Fortsätt. Sen bara såg på honom. Det var en sak du utelämnade, sa Richard. Du måste berätta vem ni hade på insidan. Det är det vi alla väntar på. Sessan vände bort blicken. Tittade på Emerson. Sedan på Donna Bianca. Sedan på Alex Rodin. Höger till vänster längs hela raden. Sedan kastade han på nytt en blick på Reacher. Du är en överlevare, sa Reacher. Men du är ingen idiot. Det blir ingen ogiltig förklarad rättegång. Det blir ingen rymning från fängelset. Du är 80 år gammal och överlever inte en process med överklaganden i tio år. Allt det där vet du. Men du gick ändå med på att berätta. Varför? Sessen sa ingenting. Därför att du visste att du förr eller senare skulle prata med en vän. Någon som du har i din ficka. Någon som du har köpt och betalat för. Har jag rätt? Sessen nickade långsamt. Någon som är här just nu faktiskt? Sessen nickade igen. En sak bekymrade mig hela tiden, sa Reacher, ända från början. Först visste jag inte om jag hade rätt eller om jag lät mitt ego komma i vägen. Jag vacklade i frågan. Till slut bestämde jag mig för att jag hade rätt. Saken är den att när jag tjänstgjorde i armén var jag en jävligt bra utredare. Jag var kanske den bästa de någonsin haft. Jag skulle ha tävlat mot vem som helst. Och vet ni vad? Vad? Frågade Helen Rodin. Jag skulle aldrig ha kommit på att tömma parkeringsmätaren. Aldrig någonsin. Det skulle aldrig ha fallit mig in att göra det. Så det var en sak jag måste fråga till mig själv. Är Emerson en bättre utredare än jag? Eller visste han att 25-centaren låg där? Ingen sa något. Emerson är inte bättre än jag var, sa Reacher. Det är helt enkelt inte möjligt. Det var vad jag kom fram till. Sedan vände han sig mot Sessen. Myntet var en ledtråd för mycket. Förstår du det nu? Det var onaturligt. Var det Tjenkos det? Sessen nickade. Du borde ha lagt in ditt veto, sa Richard. Han vände sig mot Emerson. Eller du borde ha lämnat det där. Du behövde det inte precis för att få till bevisningen. Det här är skitsnack, sa Emerson. Richard skakade på huvudet. En massa pusselbitar föll på plats efter det. Jag läste utskrifterna av samtalen till larmcentralen och radiobilarnas samtalsprotokoll. Du bestämde det väldigt snabbt. Redan från början. Du fick en massa osammanhängande paniksamtal. Men inom 20 sekunder sa du i polisradion till dina killar att det här var en ensam galning med ett automatgevär. Det fanns ingen grund för den slutsatsen. Sex avlossade skott, ojämn sekvens. Det kunde ha varit sex ungdomar med varsin pistol som alla sköt ett skott var. Men du visste att det inte var det. Skitsnack! sa Emerson igen. Reacher skakade på huvudet igen. Det slutgiltiga beviset kom när jag förhandlade med din boss här. Jag sa att han måste berätta sanningen för en kommissarie som hette Emerson. Jag kunde ha sagt snuten i allmänhet eller allmänna åklagaren Alex Rowling. Men det gjorde jag inte. Jag sa just ditt namn och han fick en glimt i ögonen. Han käftade på en stund till för formens skull. Men egentligen gick han väldigt fort med på det. Eftersom han tänkte att han skulle klara sig så länge det var du som förde befälet. Tystnad. Sedan sa Cash. Men Olin Archie Archer gick till Alex Rodin här. Han begravde allt sammans. Det var ju det ni fick veta. Richer skakade på huvudet igen. Vi fick veta att Olin gick till Alex Rodins kontor. Jag gick själv dit så fort jag kom till stan. Och vet ni vad? Alex har ett par verkliga drakar i dörren. De vet att han inte gillar folk som dyker upp oanmälda. Tio mot ett på att de skickade iväg Olin. Det är en polissak, sa de säkert till henne. Hennes kollega sa att hon hade varit borta större delen av eftermiddagen. Min gissning är att drakarna skickade iväg henne till polisstationen på andra sidan stan. Där hon pratade med Emerson här. Tystnad i rummet. Så jag sen skruvade på sig i soffan. Herregud, Emerson, gör något! Finns inget han kan göra, sa Reacher. Jag är inte dum. Jag tänker framåt. Jag är säker på att han har en Glock under armen. Men han har mig bakom sig med en 38 och en kniv och han har Cash framför sig med ett gevär gömt bakom soffan. Hur som helst, vad kan han göra? Jag förmodar att han skulle kunna försöka mörda oss allihop och hävda att det varit någon slags stor massaker här. Men hur skulle det hjälpa honom mot NBC? Emerson stirrade på honom. NBC, upprepade Cash. Jag såg Jenny mixtra med sin mobil tidigare. Jag förmodar att hon sänder allt det här till studion. Jenny drog upp sin Nokia. Öppen kanal, sa hon. Digital julinspelning på tre separata hårddiskar. Plus två analoga band som säkerhetskopior. De har varit igång allihop sedan en bra stund innan vi satte oss i Hamvin. Cash stirrade på henne. Det var därför du ställde de där dumma frågorna om mörkesiktet. Det var därför du pratar för dig själv som en sportkommentator. Hon är journalist, sa Richard. Hon kommer att få en Emmy. Ingen sa något. Alla blev plötsligt plågsamt självmedvetna. Kommissarie Bianca, sa Reacher högt. Ni har just blivit befordrad till chef för roten för allvarliga brott. Hur känns det? Janni gjorde en grimas. Reacher tog några steg framåt och lutade sig fram över ryggstödet på Emmisons stol och körde in ena handen innanför hans rock, drog fram en Glock 9 mm. Garden till Bianca. Ni har gripandena att göra, sa han. Sedan låg Sessen och Tjenko kom in i rummet. Tjenko var alldeles lerig och högra armen var bruten, eller axeln eller nyckelbenet eller alla tre. Han ledde var inkörd i fortan som i en Mitella. Men det var inget fel på vänstra armen. Inget fel alls. Reacher snodde runt och fick se det avsågade hagelgeväret i ett stadigt grepp i hans vänstra hand. Han tänkte ovidkommande. Var fick han det ifrån? Sin bil? Stod bilarna parkerade österut? Chenko kastade en blick på Bianca. Lägg ifrån er pistolen, damen, sa han. Bianca la emmons klock på golvet, på mattan, ljudlöst. Tack, sa Tjenko. Ingen sa något. Jag var nog utslagen en stund, sa Tjenko. Men jag måste säga att jag mår väldigt mycket bättre nu. Vi överlever, sa Sessen från andra sidan rummet. Det är vad vi gör. Richard kastade ingen blick på honom över axeln. Han tittade på Tjenkos gevär istället. Det hade varit en Benelli Nova Pump. Stocken var avsågad bakom pistolkolven. Pipan var avsågad från greppet. Tolvkalibrigt. Magasin med fyra patroner. Ett snyggt vapen som slaktats. Emerson, ropade Sessan. Kom hit och befria mig. Reacher hörde Emerson resa sig upp. Han kastade ingen blick på honom i axeln. Tog bara ett litet steg framåt åt sidan mot Tjenko. Han var som inte längre och dubbelt så bred. Jag behöver en kniv, sa Emerson. Soldaten har en kniv, sa Tjenko. Det är jag jävligt säker på, med tanke på vad som har hänt med mina kompisar på bottenvåningen. Reacher drog sig lite närmare honom. En stor kille och en liten kille ansikte mot ansikte på ungefär en meters avstånd från varandra. Ett avstånd som till största delen upptogs av Benellin. Reachers midja var i jämnhöjd med Tjenkos bröstkorg. Kniv, sa Emerson. Kom och hämta den, sa Reacher. Släng hit den, så att den glider över golvet. Nej. Jag skjuter, sa Tjenko. 12 kalibrit i magen. Bridger tänkte Och En enarmad man har inte mycket nytta av ett pumphagelgevär. Skjut sa han. Han kände blickar i ryggen. Han visste att alla såg på honom. Stirrade på honom. Tystnaden surrade i öronen. Han blev plötsligt medveten om lukterna i rummet damm i mattan, nötta möbler, skräck, anspänning, fuktig nattluft som letade sig in genom den öppna ytterdörren på bottenvåningen och det krossade fönstret på våningen ovanför och som förde med sig lukten av bördig jord och konstgödsel och spirande ny grönska. Gör det då, sa han. Skjut! Tjenko gjorde ingenting. Stod bara där. Reacher stod rakt framför honom. Han visste exakt hur rummet var möblerat. Han hade själv placerat ut möblerna. Han stod det för sin inre syn. Tjenko stod i dörröppningen, vänd mot fönstret. Alla andra var vända åt andra hållet. Reacher själv stod rakt framför Tjenko, ansikte mot ansikte, så nära att de kunde röra vid varandra. Cash, rakt bakom honom. Långt bak, bakom soffan, på fönsterbrädet. Stirrade rakt fram. Sedan Sessen i soffan. Tittade åt samma håll. Sedan Emerson mitt i rummet, i närheten av Sessen. Stod upp, obeslutsam, såg på. Sedan Janny, Franklin, Helen och Rosemary Bar i fåtöljerna längs sidoväggarna med ansiktena vända åt hans håll. Sedan Bianca och Alex Brodin på sina matsalstolar. De hade vridit på sig från midjan och uppåt och spärrat upp ögonen. Reacher visste var alla befann sig och han visste vad de tittade på. Skjut, sa han. Sikta på mitt bälte. Det kommer att fungera. Kom igen. Tjenko gjorde ingenting. Stirrade bara upp på honom. Reacher stod så nära och var så stor att han var det enda Tjenko såg. Det var bara de båda. Som om de vore ensamma i rummet. Jag ska hjälpa dig, sa Reacher. Jag räknar till tre. Sedan kramar du avtryckaren. Tjenko bara stod där. Förstått, sa Reacher. Inget svar. Ett, Sa Reacher. Ingen reaktion. Två, Sa Reacher. Sedan steg han ur vägen. Tog bara ett långt snabbt hasande steg till höger. Cash sköt ansatt på bakom soffan mot den punkt där Richers bälte hade befunnit sig en bråkdel sekund tidigare. Och Tjenkos bröst exploderade. Sedan lade Cash tillbaka geväret på golvet, lika tyst som han hade plockat upp det. Två radiobilar från nattskiftet kom ut och förde bort Sessen och Emerson. Sedan anlände fyra ambulanser för att ta hand om offren. Bianca frågade Reacher exakt vad som hade hänt med de första tre. Reacher sa att han inte hade en aning. Ingen alls. Han spekulerade kring att det kunde ha varit någon slags internt bråk. Ett gräl mellan tjuvar kanske? Bianca pressade honom inte. Rosemary Bar lånade Franklins mobiltelefon och ringde områdets sjukhus för att få tag på en säker sjukhusplats åt sin bror. Helen och Alex Rodin satt tätt tillsammans och pratade. Gunny Cash satt i en fåtölj och dåsade Gammal soldatvana. Sov när du kan. Jenny ställde sig tätt intill Richard och sa, Råbarkade män står redo om natten. Richer kom på sig med att vara mycket medveten om sändningen via hennes mobiltelefon. Han bara log och sa, Jag brukar lägga mig före midnatt. Jag också, sa Jenny. Ensam. Kommer du ihåg min adress? Richard log igen och nickade. Sen gick han ner på bottenvåningen och ut på kvisten och gick en bit söderut över den karga marken tills han såg förbi huset upp mot himlen i öster. Det började bli gryning. Svart övergick i purpur borta vid horisonten. Han vände sig om och såg det sista offret som förts ut lägga sin ambulans. Vladimir sista färd att döma av storleken på skepnaden under lakanet på båren. Han tömde fickorna och lämnade Emersons sönderrivna visitkort och Helen Rodins servett och motellets stora mässingsnyckel och Smiths 60 och Gunny Cash Navy Seal SRK-kniv i en prydlig liten hög bredvid ytterdörren. Sedan frågade han ambulansmännen om han kunde få skjuts in till stan han tänkte att han kunde gå österut från sjukhuset och befinna sig vid busstationen innan solen hade gått upp helt. Han kunde vara i Indianapolis före lunch. Sedan kunde han köpa ett par skor och befinna sig praktiskt taget var som helst innan solen gick ner igen. Du har hört Magnus Rosman läsa Prickskytten av Lee Child i översättning av Anders Bellis. Utgiven av B Wahlströms bokförlag år 2007. För inspelning och regi svarade Visuellt ljud i Stockholm. Producent var David Thorén. Tyckte du om den här ljudboken hittar du fler på wahlstroms.se. Magnus Rosman läser Prickskytten av Lee Child i översättning av Anders Bellis. Första CD. -n. Till Maggie Griffin, Jack Reachers första och bästa vän i Amerika. Kapitel 1. Fredag. Klockan fem på eftermiddagen. Kanske den svåraste tiden på dygnet att göra obemärkt genom en stad. Eller kanske den lättaste. För klockan fem en fredag är det ingen som fäster uppmärksamhet vid någonting. Alla stirrar på vägen framför sig. Mannen i geväret körde norrut. Inte fort, inte långsamt. Drog ingen uppmärksamhet till sig. Stack inte av. Han satt bakom ratten i en ljusbärs minibuss som hade sett bättre dagar. Han var ensam i bilen. Han bar en ljus regnrock och det slags formlösa bärsfärgade hatt som gubbar bär på golfbanan när det är soligt eller regnar. Hatten var försedd med ett hattband i två röda nyanser. Den var långt neddragen. Rocken var knäppt ända upp i halsen. Mannen bara solglasögon trots att minibussen hade tonade fönster och det var muligt, Och han hade handskar på sig trots att det var tre månader till vintern och inte kallt ute. Trafiken kröp längs First Street framåt en kulle. Sedan stod den helt stilla där två filer övergick i en eftersom ett vägarbete pågick. Det pågick vägarbeten över hela stan. Att köra bil hade varit en mardröm i ett år. Hål i körbanan, lastbilar med grus, lastbilar med betong, asfaltspridare. Mannen med geväret höjde handen från ratten. Drog upp manschetten. Tittade på klockan. Elva minuter. Tålamod. Han lyfte foten från bromsen och bilen kröp fram på nytt. Sedan stannade han igen där vägen blev smalare och trottoarerna bredare. I utkanten av stadens shoppingcentrum. Stora affärer till höger och vänster. De låg trappstegsvis i en stigande rad bortåt på grund av sluttningen. De breda trottoarerna gav shopparna gott om utrymme att flanera. Flaggstänger och lyktstolpar i gjutjärn stod uppradade likt vakter mellan människorna och bilarna. Fotgängarna hade mer utrymme än bilarna. Trafiken kröp fram mycket långsamt. Han tittade på klockan igen. Åtta minuter. Tålamod. Hundra meter senare bleknade den blomstrande välmågan något. Trafikstockningen lättade en aning. First Street blev bredare och lite sjaskigare igen. Barer och endollarsbutiker. Sedan ett parkeringshus till vänster. Sedan mer byggnadsarbete där man höll på att bygga till parkeringshuset. Längre fram längs gatan var vägen blockerad av en låg mur. På andra sidan muren låg ett blåsigt torg med prydnadsdamm och fontän. Till vänster om torget, det gamla stadsbiblioteket. Till höger, en ny kontorsbyggnad. Bakom den ett svart glastorn. Framför muren runt torget svängde First Street i rät vinkel och fortsatte västerut, förbi skräpiga bakre ingångar och lastkajer och fortsatte sedan under delstatsmotorvägens viadukt. Men mannen i minibussen saktade farten innan han nått kurvan vid torget. Han svängde till vänster och körde in i parkeringshuset. Raka vägen uppför rampen. Det fanns ingen spärr, för varje parkeringsruta hade en egen parkeringsmätare. Därför fanns det ingen kassör, inget vittne, ingen biljett, inga spår. Det visste mannen i minibussen mycket väl. Han körde längs de spiralformade ramperna till andra våningen och satte kurs mot det ena av byggnadens bortre hörn. Stannade, lät minibussen gå på tomgång mellan raderna av parkeringsrutor ett ögonblick och gled ur sätet och flyttade på en orangefärgad trafikkon som stod i den ruta han ville ha. Det var den sista rutan i den gamla delen av byggnaden. Den gränsade till den nya del man höll på att bygga. Han parkerade minibussen i rutan och stängde av motorn. Satt stilla ett ögonblick. Det var tyst i parkeringshuset. Fullt av tysta bilar. Den parkeringsruta som varit markerad med trafikkornen hade varit den sista lediga. Det var alltid fullt i parkeringshuset. Han visste det. Det var därför de höll på att bygga ut det. De skulle göra det dubbelt så stort. Det var kunderna i köpcentren som parkerade här. Det var därför det var tyst. Ingen som var vid sina sinnens fulla bruk skulle försöka köra därifrån klockan fem. Inte när det var rusningstrafik. Inte med alla köer som vägarbetena orsakade. Antingen körde de därifrån vid fyra eller så väntade de till sex. Mannen i minibussen tittade på klockan. Fyra minuter. Lugnt. Han öppnade dörren på förarsidan och gled ur. Tog upp en 25-centare i fickan och stoppade den i mätaren. Vred hårt om vredet och hörde myntet falla och såg att urverket gav honom en timme i utbyte. Något annat ljud hördes inte. Inget i luften förutom lukten av parkerade bilar, bensin, gummi, gamla avgaser. Han stod stilla bredvid minibussen. På fötterna hade han ett par slitna ökenkängor, kakemocka, ett snörhål på vardera sida, vita rågummisulor, tillverkade av Clarks i England, favoriserade av soldater i specialstyrkorna, kultsymbol, Oförändrad under kanske 60 års tid. Han kastade en blick på parkeringsmätaren. 59 minuter. Han skulle inte behöva 59 minuter. Han öppnade minibussens skjutör vek upp en filt i baksätet och avtäckte geväret. Det var ett Springfield M1A Supermatch automatladdare, kolv i amerikanskt valnötsträ, Tung pipa av ypperlig kvalitet. Lådmagasin med tio patroner och hylsläge för 308. Det var en exakt kommersiell kopia av det M14 automatladdade prickskyddsgevär som används av den amerikanska militären under hans tjänstgöring i armén för många år sedan. Det var ett fint vapen. Kanske inte med riktigt samma precision vid det första kalla skottet som ett av de allra bästa världen med slutstycke. Men det skulle duga. Det skulle duga alldeles utmärkt. Det var inte fråga om enormt avstånd här. Det var laddat med Lake City m 852 år Hans favoritpatroner. Specialtillverkade. Unik Lake City Match Messing. Krut av märket Federal. Sierra Match King hårspetskulor av boat tail-konstruktion. Ammunitionen var förmodligen bättre än geväret. De matchade inte varandra riktigt. Han lyssnade till tystnaden och plockade upp geväret ur baksätet. Bar bort det till gränsen mellan det gamla parkeringshuset och den påbörjade tillbyggnaden. Det fanns en dryg centimeterbred springa mellan den gamla och den nya betongen, som en demarkationslinje. Han förmodade att det var en utvidgningsfog för sommarhettan. Han förmodade att de skulle fylla den med mjuk kärra. Rakt ovanför den fanns ett gult och svart, obehöriga äga ej tillträdeband mellan två pelare. Han sjönk ner på ena knät och tog sig förbi underbandet. bandet, reste sig upp igen och gick in i den karga nya byggnadsstrukturen. Delar av det nya betonggolvet var slätstrukna och andra var fortfarande grova och väntade på sin slutgiltiga yta. Här och där låg träplankor som fungerade som gångbanor. Högar med papperssäckar med cement i låg till synes slumpartat utspridda. En del fulla, andra tomma sladdar med nakna släkta glödlampor, tomma skottkärror, tillknycklade läskedrycksburkar, rullar med kablar, obegripligt nog en massa timmer, högar av krossad sten, tysta cementblandare, ett lager av grått cementdamm täckte allsammans. fint som talk, det doftade fuktig kalk, Mannen med geväret gick vidare i mörkret tills han befann sig i närheten av det nordöstra hörnet. Sedan stannade han och pressade ryggen mot en grov betongpelare och stod stilla. Drog sig försiktigt till höger med huvudet vänt i rörelseriktningen tills han såg var han befann sig, ungefär två och en halv meter från parkeringshusets fasadmur. Han såg rakt norrut Muren var ungefär midjehög. Den var inte färdig. Vultar var ingjutna i den. Där skulle metallbarriärer fästas för att förhindra att bilar körde in i betongen. Det fanns hål gjutna i golvet till de nya parkeringsmätarna. Mannen med geväret makade sig framåt mycket sakta och vred en aning på sig tills han kände pelarens hörn mellan skulderbladen. Han vred på huvudet igen. Nu tittade han åt nordöst, rakt ner på torget. Dammen var en lång, smal rektangel vars ena kortsida vette mot honom. Den var ungefär 25 meter lång och 6 meter bred. En stor vattentank. Som en stor simbassäng ute i det fria. Den var omgärdad av en midjehög tegelmur. Vattnet skvalpade mot murens inre kanter. Hans siktlinje löpte i en exakt diagonal från dess närmaste hörn till dess bortre. Vattnet såg ut att vara ungefär meter djupt. Fontänen plaskade exakt mitt i dammen. Han hörde den och han hörde ljudet av trafik som kröp fram längs gatan och ljudet av fotsteg nedanför sig. Främre muren runt dammen låg ungefär en meter bakom muren som skilde torget från First Street. De båda murarna löpte tätt tillsammans och parallellt ungefär sex meter från öst till väst och mellan dem fanns bara en smal gång. Han befann sig i garagets andra våning men beroende på First Street stigning låg torget mycket mindre än en våning nedanför honom. Vinkeln slutade nedåt, men inte mycket. Till höger om torget såg han den nya kontorsbyggnadens dörr. Det var en skaskig byggnad. Uppförd men inte uthyrd, det visste han. Så för att bibehålla något slags trovärdighet i det nya centrumet hade delstaten fyllt huset med myndighetskontor. Trafikdepartementet var inhyst där och en värvningsbyrå som armén, flottan, flygvapnet och marinsoldatskåren delade på. Kanske låg socialkontoret där också. Kanske skatteverket. Mannen med geväret visste inte säkert och han brydde sig inte om det. Han sjönk ner på knä och lade sig sedan på mage. En prickskytts huvudsakliga rörelsemönster utgörs av krypande, under de år han tjänstgjort hade han krupit tusen mil, på alla fyra och ålande på magen. Den standardtaktiska doktrinen var att prickskytten och hans målspanare avdelade sig från kompaniet tusen meter ut och kröp till sin position. Under övningar hade han ibland tagit flera timmar på sig för att göra det, för att undvika observatörens kikare. Men den här gången behövde man bara täcka in två och en halv meter och så vitt han visste var det ingen som hörde en kikare riktad mot honom. Han kom fram till den midjehöga fasadmuren och låg tryckt mot marken, hårt pressad mot den skrovliga betongen. Sedan vred han sig upp i sittande ställning. Därefter ställde han sig på knä. Han vek högra benet dubbelt under sig han placerade vänstra foten mot golvet och höll vänstra smalbenet vertikalt. Han stödde vänstra armbågen mot vänstra knät, höjde geväret, vilade änden av framstocken mot den låga betongmurens krön, drog den sakta fram och tillbaka tills den låg stadigt och bra. Knästående med stöd, kallades den i manualen. Det var en bra ställning. Den enda som enligt hans uppfattning var bättre var att ligga raklång med en tvåfotslavett. Han andades in, andades ut. Ett skott, en stupad. Det var prickskyttens trosbekännelse. Framgång krävde kontroll och stillhet och lugn. Han andades in, andades ut. Kopplade av. Kände att han var på hemmaplan. Redo Lyckad infiltration Bara att vänta på rätt ögonblick Han väntade ungefär sju minuter Låg mycket stilla, andades långsamt, tömde medvetandet på tankar Han tittade på biblioteket till vänster Ovanför och bakom den svepte den upphöjda motorvägen förbi på sina pelare Vägen löpte i en båge, som om den omfamnade den stora gamla kalkstensbyggnaden, tröstande och beskyddande. Sedan rätades motvägen ut en aning och löpte förbi bakom det svarta glastornet. Ungefär i jämnhöjd med tredje våningen, utanför själva tornet stod MBCs påfågel på en monolit i närheten av huvudingången. Men mannen med geväret var säker på att en liten tv-bolagsfilial inte upptog hela byggnaden. Förmodligen var den inhyst på bara en våning. Övriga lokaler var antagligen uthyrda till enmansadvokatbyråer, eller auktoriserade revisorer, eller försäkringsmäklare eller investeringsmäklare. Eller så stod de tomma. Folk kom ut ur den nya byggnaden till höger. Människor som hade fått nya körkort eller lämnat in gamla nummerplåtar eller tagit värvning i armén eller slagits mot den federala byråkratin. Folk strömmade ut. Myndigheternas kontor stängde. Fredag klockan fem. Folk strömmade ut genom dörrarna och gick från höger till vänster rakt framför honom och började gå på led när de kom in i det smala utrymmet mellan de båda låga murarna längs dammen. Som de förbiglidande ankorna i ett luftgevärsstånd på Tivoli. Den ena efter den andra. En miljö rik på måltavlor. Skjutbanan var runt 30 meter lång. Ungefär. Definitivt kortare än 35 meter. Mycket nära. Han väntade. Några av människorna drog med fingrarna genom vattnet där de gick. Murarna var precis lagom höga för det. Mannen med geväret såg blänkande kopparmynt på den svarta kakelbotten under vattnet. De skimrade när fontänen fick vattenytan att kryssas. Han tittade. Han väntade. Folkströmmen blev tätare. Nu var det så många som kom ut på en gång att de blir tvungna att hejda sig och gruppera sig och hasa fram och vänta för att gå på led mellan de båda låga murarna. Precis som när det blev trafikstockning vid mynningen till First Street. En flaskhals. Ni först? Nej, ni först? Det gjorde de långsamma. Nu var de långsamma ankor på rad i ett stånd på tivoli. Mannen med geväret andades in och andades ut och väntade. Sedan väntade han inte längre. Han kramade avtryckaren och fortsatte att krama den. Hans första skott träffade en man i huvudet. Mannen dog omedelbart. Det hördes en smäll från kulan och ett moln av skär dis steg från huvudet och killen föll ihop som en marionettdocka som får trådarna avklippta. En stupad efter första skottet. Utmärkt!